Välkomna tillbaka, får vi väl säga, till Heroes Studio Online och Comic-Con Stockholm Kistamässan 2022. Välkomna, Jonas heter jag och det där är Peter. Jajamän, det stämmer bra. Vi är till vardags tillsammans programledare för podcasten Nördigt tillsammans med ett gäng andra folk som vi känner, ja, eller är släkt med. Ja, som ett litet kollektiv. Ja, precis. En viss, visst mått nepotism också, men det är så det funkar. Det är så hela världen, ja, funkar i viss mån. Men nu idag sitter vi här som programledare och försöker leva ut våra drömmar som tv-programledare och streamar live. Det var hit vi kom. Precis. Här är piken. Comic-Con Nordics YouTube-kanal hela dagen idag, precis som hela dagen igår och hela dagen imorgon klockan 12.00. till 16.00. Förbi våran fina studio här i hörnet utav Kistamässans mässgolv under Comic-Con så får vi besök utav i princip alla spännande intressanta gäster som besöker mässan. Lite ändringar faktiskt, ja, det, idag. Tyvärr har det blivit lite ändringar idag. Det har varit lite sjukdomar och sånt där. Tyvärr, men det är sånt som händer. Ja, precis. Så vi kan återkomma till det, men vi ska också säga ett stort tack till alla sponsorer som hjälper till att få den här sändningen att hända. Dels så ska ju Jonas ha betalt och sen är lite teknik och sådana saker. Peter gör det här gratis. Ja, precis. Ja, jag är lite... gratis i själen i alla fall. Vi har i alla fall till exempel Dungeons and Dragons Heroes Among... Honor Among Thieves heter den. Heroes. Det finns säkert hjältar där också. Ja, vi pratade om den igår med, ja, precis, med Orvar Kjellström. Titta gärna på det. Mm. Han var pepp. Ja, och det är jag också. Ja. Utan att vara egentligen... Så här, jag har spelat lite... rollspel Dungeons and Dragons i mina dagar, men inte speciellt mycket, men jag är ändå väldigt pepp på den här filmen. Det är Chris Pine, Chris Pine, Rodriguez, cool också. I vår 2023. Hugh Grant som bad guy skulle jag gissa på. Han är ju hans nya gebit. Han har ju lämnat den här, så här förvirrade romcom-karaktären han spelade i 20 år och varit bad guy i rätt många filmer. Ja. Han gör det väldigt bra. Jag såg en fantastisk när Q&A på någon tv-kanal. Och Hugh Grant mest satt och så här, jag vet inte vad jag gör i den här filmen. Jag kan ingenting om Dungeons and Dragons. Men det var kul. Ja, liksom. Precis. Han läser sina repliker, ja, med en viss inlevelse och så är det bra med det. Han har ju Hugh Grant sätt som jag tror är svårt att kombinera eller och liksom kopiera. Lite som du brukar säga också, man kommer till en viss punkt när man börjar ta roller för The Grandkids. Just det. Och ens barnbarn tycker att det är coolt att man är med i någon av alla dessa stora IPs och franchises som finns. TCL, TV och audio... Den här tv-rutan här till exempel, den ska vi återkomma till när det gäller dagens tävling. Morgondagens tävling. Ja, precis. Tack för att du sufflerar mig där. Hasbro har ju ställt upp med massa leksaker. Några av dem ser vi här i prishyllan också. Vi återkommer till dem. Funko Pop med deras gulliga figurer. De ska vi också snacka om när vi pratar om tävlingen. Hur många hade du hemma? 40 eller vad sa du? Ja, men någonstans där. Nu ska vi se om vi tänker att vi har alla tre från Supernatural, alltså Sam, Dean och Castiel. Okej. Okay. Ja. Crowley kan dra åt helvete. Och sen så har jag nog den här Lebowski Thor, du vet han... alltså Thor när han är skön i Avengers-filmen. Ja, jag fattar. Pekis. Mm. Och sen har vi också en Lebowski, alltså The Dude. The Dude. Och de ställer man gärna bredvid varandra, för de är som två små tvillingar som egentligen hör ihop på ett... Inga Spindelmannen? Själsfränder, så att säga. Nej, faktiskt inte. Sen finns det lite Star Wars-prylar. Vi har Rose ifrån Star Wars, vi har Chewbacca, jag tror det finns en Kylo, det finns en... Det finns en Thanos där hemma också och en Baby Yoda såklart och lite andra saker. Funko Pop är din grej. Jag har en som ligger i en flyttlåda jag ännu inte har packat upp. Ja, ah, och vad är det för någonting då? Jag vet inte. Den har legat där också. Jag ska också säga att vi flyttade in för typ snart 4 år sedan. Så du har flyttlådan inte upppackad än. Du har en figur men du vet inte vad det är? Nej. Spännande. Jag ber om ursäkt. Men det är... Har du inte öppnat ett inslaget paket? Eller nej, jag vet, nej alltså det är, jag vet att det är en som ligger men ja, jag vet inte vad det är för karaktär. Var har jag anser att det är någon Marvel-grej. Jag tror att jag har fått den här. Okej. Vid något tillfälle. Ja, men då får du som uppgift till imorgon att packa upp den och ta med den hit. Ställa den där. Lådan. Ja, okay. Ja, men om jag ska lyckas så vill jag att du gör det. Och då vill jag att ni som tittar imorgon också så kommer ni se en Funko Pop-figur av oklar karaktär. Robert, du, ni inte har den och måste springa och köpa en till imorgon. Ja, då får du fejka det. Ja, ja. Får du göra. Eller packa upp en av de här. Kan man kanske vinna den också. Precis. Foodora, Mat Online, är också sponsor. Och såklart Asmodee som har vissa brädspel här i hyllan som vi också ska återkomma till när vi snackar om tävlingen. Vilket jag tycker vi kan göra nu. Ja, det är väl ett alldeles ypperligt tillfälle. De har ju tjuvstartat den lite kan man väl säga. Ja, precis. Men vad du ska göra, precis som igår om du hängde med oss i sändningen, då så ska du ju gå in och följa Comic-Con Nordics på Instagram. Comic-Con Nordics i ett och samma svep. Och så ser du ett inlägg som har lagts in där då på en bild som är blurrad. Man ser
att det är en person, men man ser kanske inte exakt vem det är. Precis, det är en person ska vi säga. Det är inget annat konstigt. Nej, nej, nej. Och vad du ska göra är att du ska gissa vem den här personen är. En känd person skulle jag gissa på. Och sen ska du också då kommentera i anslutning till ditt svar. Jag tror att det är den här personen. Och det här är min favoritfilm, serie. Nu har jag avslöjat att det är en skådis som den här personen är med i. Och då är du med och tävlar om ett första, andra och tredje pris. Det är fina grejer idag, precis som igår. Berätta! Det är Marvel Legends Doctor Strange, Eye of Agamotto. Det är den där. Sen är det framförallt då den här, jag vet inte om den syns i bild nu, men det är den här Stormbreaker, alltså Thors yxa. Som ja, här uppe, exakt. Som är partially släkt med Groot. Groot, just det. Det är ju någon arm eller något han har offrat. Ja, precis. Han gjorde ju det. Man får den här nerf. Jag vet inte vad det är. Ja, men det är väl något gevär av något slag, ja, som jag gissar på. Man kan skjuta dem man tycker om eller kanske inte tycker om. Ja, precis. Inte i ögonen bara. Nej. Det får man inte göra. Exakt. Sen är det ju Funko Pop då. Det är Darth Sidious, precis som igår. Han står där. Det är någon Comic Con-exklusiv variant. Jag vet faktiskt inte riktigt vilken det är. Men det kan vara den där kanske. Och sen är det brädspelet. Det här Ticket to Ride som står här. Nu får Carolina Ravassa få flytta på sig lite. Ja. Jag fixar. Oops. Oj. Så, nu är hon borta. Ja. Det får man också. Sen är det weekendbiljetter ingår. Oavsett om man blir 1, 2 eller 3 så får man weekendbiljetter till nästa års Comic Con. Och det kommer väl också, vi pimpade ju prispotten igår med de här signade. De vinner man inte idag, men vi har ju lite kända människor som kommer hit idag. Ja. Och det är väl inte omöjligt kanske att vi låter dem signa sig själva. Och så pimpar vi dagens prispott med de bilderna också. Precis. Och vi kan ju gå in på vilka det är, till exempel, då, som prispotten kommer att pimpas med. Millie Alcock och Fabienne Frankel ifrån... House of the Dragon. Jag ska se om jag uttalar det där rätt, om det är Frankel eller Frankel. Men jag vill alltid att han ska vara så här tysk. Han heter Fabian Frankel. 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 Det är i alla fall den unga Rhaenyra Targaryen från den första halvan av säsongen och Sir Criston Cole ifrån House of the Dragon. Han som har väldigt bra gener i serien, för han åldras ingenting. Nej, det går bra för honom. Alla andra skådisar byts ut. Ja, men han bara, han ser ut mer han eller mindre ständigt 25. Ja, vi kanske kan fråga honom. Aha, det. Vad använder du för kräm? Ja, precis. Det är vissa andra karaktärer, men det är ju de här lite äldre skådisarna, de som spelar vuxna liksom. Ja, Daemon Targaryen har ju lite samma problem. Ja, det händer inte så mycket med honom heller. Nej, precis. Matt Smiths, men det är ju bara, ja, det kanske sminkar på lite påsar under ögonen eller vad man gör. Sådär. Sen kommer Sara Bergmark Elfgren hit, men sen skulle jag vilja berätta om två stycken tyvärr inställda gäster som inte kommer komma hit. Jenna Coleman skulle kommit hit. Hon har fått förhinder och gör inte det. Så vi kommer inte prata med henne. Men jag tänkte vi kan prata lite om henne. Det kan vi göra. Hon finns ju här på mässan, men hon kommer tyvärr inte att besöka oss i soffan. Men hon är ju känd bland annat för... Alltså jag tänker säga, jag vill inte wasta min fina introduktion av henne. Jag skulle ha använt om hon hade gått hit. Ja. Jag tänker, jag läser den innan till här. Hon är känd för sin BAFTA-nominerade prestation som Clara i Doctor Who. För titelrollen i Emmy-nominerade serien Victoria, och hon har också en huvudroll i miniserien The Serpent och spelar ju såklart också Joanna Constantine i The Sandman på Netflix, som ju nu i dagarna blev förnyad för en andra säsong. Äntligen! Hon slog igenom annars i brittisk såpopera. Hon gjorde 180 avsnitt av, den heter... Emmerdale. Och tydligen, det här hade jag velat fråga henne, för hon vann, det var hennes genombrottsroll där. Mm. Hon vann också då på The British Soap Opera Awards, eller så var hon nominerad då, samma år hon hoppade på, i kategorin då Best Newcomer. Hon vann inte. Hon förlorade mot en kille som heter Charlie Clements. Och på ren bara sådär så gick jag in och kollade hans CV efter den här såpoperan då. Och vi kan säga, han hade inte gjort Sandman och Doctor Who. Nej. Så att, någonstans så här... Vart tog du vägen? Ja, precis. Karriärsmässigt så har hon ju ändå någonstans vunnit. Någon gav honom vinsten, men det var hon som drog vinstlotten i karriären, så att säga. Hon är tydligen också döpt efter en Dallas-karaktär. Jenna Wade var med i Dallas. Spelades av Priscilla Presley. Priscilla Presleys karaktär i Dallas är hon döpt efter. Och sen gjorde hon själv såpopera. Det är ju någonstans... Jag behöver dricka vatten. Behöver du det? Det står den här. Varsågod. Så att hon, men hon kommer tyvärr inte, och såklart jättetråkigt.
Och så har också tyvärr Gabriella De Bourg ställt in. Hon skulle kommit hit och pratat om rollspel. Fantastisk kunnig människa och jättebra på alla sätt och vis. Hon har blivit sjuk tyvärr. Går jag in och följ Gabrielle i sociala medier om man gillar rollspel. Hon är en av Sveriges bästa både rollspelsmakare tror jag bara som rena experter. Där kommer nu istället, det är ju cosplay pågår ju full on här. Det är ju alltid en stor del av Comic Con och två personer då som vann, som jag har fått det förklarat för mig och nu skyltar jag med min okunskap här, men de vann alltså World Cosplay Summit tidigare i år och är alltså då världsmästare, antar jag att det är, om man ska översätta det i någon typ av sportsterm. De kommer hit istället för Gabriella De Bourg och istället här för Jenna Coleman om en liten stund så ska vi prata med Ludo Sports. De är här på mässan och alltså lär ut lasersvärdsstridskonst. Jajamensan, det kan man alltså gå nu och lära sig. Om man vill slåss som Luke Skywalker eller Darth Vader kanske för den delen, eller Yoda, så kan man då söka upp dem och så får man då lära sig liksom ordentlig lasersvärdsteknik. Jag gissar dock att, jag tror inte att det är riktiga lasersvärd man slåss med, utan vad jag har sett här så kanske man får börja med mer ett plastsvärd innan man får ett riktigt lasersvärd. Så att det inte sker några olyckor. Nu är Peter tillbaka. Var det kråkar i halsen? Alltså det var en rejäl så här, kråkar i halsen. Jag vill inte sitta här och hosta. Utan, fint av mig. De kommer om en liten stund här i alla fall. Jag tror att de är på ingång nu. Ja, här är de. Vad roligt. Ja. De ska bli påmyckade bara. Det tror jag är klart också. Är det klart också? Ja, men välkomna in då. Stig på. Ursäkta dramatiken. Ja, vi blir väldigt kort varsel. Kul att ni kunde komma. Hej. Hej. Jonas. Andrea. Hej Andrea. Hej. Och Emma. Välkomna. Slå ner. Nej, jag sprang ut ur rutan för att jag fick en liten bubbla eller kråka i halsen. Nu har jag druckit massa med bubbelvatten så jag kommer sitta här och rapa istället. Det är också kul att ljudtekniker får vara beredd att parera när det låter. Ja, tack för att ni kunde komma. Vi fick en vakans här och sprang bort och frågade om ni kunde vara med. För att jag har sett er här och det här är otroligt spännande. Tack. Och nu får ni rätta mig här nu om jag har fel. Men alltså, ni kallar det Ludo Sports. Ja. Och ni alltså då, lär ut, alltså klassiskt då, lasersvärds stridskonst. Ja, vi kallar det för ljusfärdsfäktning, alltså fäktning med ljusfärd. Ja. Vi är en organisation som utövar lightsaber combat eller ljusfärdsfäktning. Så vi organiserar kurser, träningar, tävlingar, precis som alla andra idrottsföreningar. Det är det som var grundidén. Det är en sport, det är en ganska ny sport, den grundades 2007 i Italien, i Milano. Men sedan dess har det spridits i flera länder, bland annat Sverige. I Sverige finns vi sedan 2015. Vi började i Stockholm, men vi har föreningar i andra städer i Sverige. Hur många användare har vi, eller tävlande, eller liksom medlemmar har vi i Sverige totalt? Har du något? Många padawans? Precis, är det man får när man börjar? Nej, vi är medlemmar. Ja. Men vi är ungefär 100 personer i Sverige. I fem skolor, om jag minns rätt. Skolor menar jag idrottsföreningar. Och sammanlagt det är några tusen utövare över hela världen. Som alla tillhör den här organisationen Ludo Sport. Alla utövar sporten på samma sätt, samma tekniker, samma uniformer och så. Vilket är väldigt spännande för man kan resa till andra länder och tävla och vara med i internationella tävlingar med samma regler. Det är lite det vi försöker göra, skapa en sport. Känns det som att förutsättningen är att alla som sysslar med det här har någon form av förkärlek för Star Wars? Nej. Inte? Det är inte så. Men hur började ni då? Ja, men... Vi har kanske den enda undantaget. Nej, okej. Det är klart att de flesta är intresserade av science fiction och så och blir dragna till det. På grund av att det är roligt att använda det här för att... Ja, lasersvärd är coolt. Ja, det ska vi inte sticka under. Absolut. Det är ett av de coolaste uppfinningarna i fiktion som finns. Jättecoolt. Ja. Men du är alltså inte Star Wars-intresserad, eller? Inte på det sättet. Nej. Jag har sett det i alla fall.
Ja, ja. Okay, ja, ja. Det har jag. Det är typ minimikrav. Ja, det tycker jag någonstans. Det måste man bocka i så här. Har du sett vilken trilogi är bäst? Säger man något annat än 4, 5, 6, ja, då är det så här. Tyvärr, vi kan får inte vara med. Nej, men, och vad är det då som drar dig till att göra just det här istället för kanske vanlig klassisk standard Ludo? Då? Alltså, okej. Ärligt, det är ju fortfarande coolt med ljusvärd, även om jag är intresserad av det eller nej, inte det på sant, det sättet. Sant. Det är ju ikoniskt någonstans. Ja. Men jag stannade för att alla var så otroligt trevliga. Okej. Okay. Jag hade jättetrevligt med alla liksom. Och man kom in i gänget väldigt, väldigt fort. Kan det bli att det blir som en gemenskap i gemenskapen? Absolut. Du har först ett intresse för sporten och sen har du ett intresse för ja, men coolhetsfaktorn då, eller i bästa fall? För min erfarenhet, jag har gjort det här många år. Man börjar för att man är dragen till ljussabler. Men sen stannar man för att man blir intresserad av att bli bättre i sporten. Ja. Så att använda teknikerna rätt, att vinna på tävlingar, vinna dueller. Och sen för att det skapar sig här gemenskapen. För det är klart att de flesta som kommer och skriver upp sig på ludosport, de har en viss sorts människa. Så det är lätt att känna igen sig i gruppen. Men en annan fråga där, för att så här, om man tittar på mycket annat traditionell kampsport, det finns liksom anor alltid i så här bak och det sitter bilder på någon så här gammal mästare från någonstans. Vad är grunden i det? Alltså, hur kom man på det? Var det någon som satt och analyserade filmerna då och rörelsemönster, eller var kommer själva liksom grundarbetet ifrån? Så i grunden var idén var, hur kan man använda det verktyget, det här vapnet, som det är alltså metallskaft och plast blad för att få poäng enligt vissa regler. Så man kom på reglerna, hur man får poäng, vad man får göra, vad man får inte göra. Och sen man utgick från reglerna och egenskaper av det här verktyget för att utveckla tekniker som fungerar. Så det är inte som man har tagit en teknik för en viss kampsport eller en viss art eller någonting och sa okej, det här använder vi med ljussabel för att det kanske fungerar inte alls, eller det kanske inte ens är tillåtet. Till exempel enligt våra regler, vi får inte sticka. Ingen sticka, nej precis. Nej. Alla attacker måste komma från sida. Så inte man kan säga, okej, men jag tar den tekniken från den sporten och använder det. Nej. Alla tekniker utvecklades för att de ska vara effektiva. Och det var en process som tog flera år, som är fortfarande på gång. Så saker det är en sportbeständig utveckling på något vänster, eftersom det är så pass ung också. Och vad är reglerna? Man vinner genom att man hugger handen av sin motståndare och berättar att man är dens förälder. Är det så det funkar? Nej, det skulle vara intressant. Man får inte använda kraften heller. Nej, det är jobbigt att don't use the force. Nej, helt enkelt nudda. Man försöker nudda den andra personen på kroppen. Yep. Man kan röra sig hur snabbt man vill, men man får inte slå. Mm. Utan man måste vara noggrann och kontrollerad. Mm. Om man blir nuddad på kroppen och skaftet, det är också giltigt mål, så räknas det som ett träff. Om man blir träffad under armen, under knät eller på skaftet, så är det ingen poäng, men den som blir träffad måste stanna och avbryta i en kort stund. Om man blir träffad någon annanstans på kroppen, så är det en poäng för den andra personen. Eller om man kliver ur arena, så är det också en poäng för den andra personen. Just det. Och man får inte sticka, man får inte slå. Och det här gör att vi behöver egentligen inte så mycket skydd. Så det enda som jag menar är de här skyddshandskar och susp. Och vi använder inte rustning eller något. Är det något man kan som använda off-limits? Får man inte slå i huvudet till exempel? Då? Nej, det finns inga tekniker som siktar på ansiktet och här. Just det. Så träffar man där har man gjort något fel. Ja. Men jag tänker också att det simulerar rätt bra, liksom ett lasersvärd i alla fall från det vi vet om det. Att de är ju dödliga oavsett, det är laser. Det är helskotta. Det är inte liksom ett traditionellt svärd, så att säga. Precis, när man tog fram reglerna så tänkte man, okej, vad vet man om, vad säger man om en ljussabel? Och det sker genom allt utan kraft, utan att man behöver trycka. Så jag får en poäng så fort jag noddar, jag behöver inte slå hårt. Nej. Mm. Okay. Den har inget ägg. Det är inte som ett vanligt metallsvärd som har ett eller två ägg. Den kan skära åt andra håll, så jag kan träffa med den som skulle vara plattsidan på ett vanligt svärd. Vilket gör att man kan göra vissa tekniker som inte har någon mening med ett riktigt svärd, så att säga. Finns det också då, som också vi jämför med traditionell kampsport, för det är liksom där man hamnar någonstans. Finns det grader i det här också? Bälten? Eller levlar man upp? Eller hur vet man att man hamnar med människor som är i likadan, ja, vad ska jag säga, skill? Eller som är lika duktiga som man själv, liksom? Ja. Alltså, alla slåss mot alla. Det är så? Ja. Oavsett hur länge du har hållit på så slåss alla mot alla och man anpassar liksom. Det finns grader, men det är mer för sig själv. Så
man går upp och så får man lite annorlunda uniform, till exempel. Okej, okay, så det är den undertröjan, ja, som... Ah, okay. Men det är ett av våra värden är att alla ska kunna möta alla. Okay. Vi vill inte vara i den situationen där man säger okej, okay, jag är mycket bättre än du, så du får inte slåss med mig, du får gå och slåss med någon annan. Istället, det här handlar om respekt, att alla är välkomna oavsett erfarenhet och bakgrund och så. Tänds de upp, antar jag, så att de lyser också när man slåss, eller hur funkar det? Min avstängd nu. Nej, okej. Det här är liksom lasersvärden. Ah, nu är det alldeles för ljust här i studion. Men ja, man ser, men det, det är kul alltså. Det är så... som Ray i slutet på Episod 9. Och du har ett blått. Är det ett statement att välja färg? Precis. Liksom? Eller inte officiellt. Nej, okej. Okay. Ja. Men om man möter någon med röd, liksom, då är det the dark side. Okay, då kan man inte ha det. Då får man stå i ansiktet helt plötsligt. Ja. Hur har du resonerat, André, när du har valt gul? Egentligen har jag ett grönt svärd. Jag bara plockade upp det här. När du var första bästa fasta. Och stort tack för det igen, för att ni ställer upp på så kort varsel. Men du har ett grönt i vanliga fall. Och vad är resonemanget bakom det då? Vad är... För det är det bästa färget. Det bästa färgen och den som man ska välja. Det är konstigt än så. Det är Luke Skywalker. Luke i Return of the Jedi, antar jag. Han är liksom full level. Ja, precis. Och hur har ditt färgval gått till? Jag har inte valt någon färg. Du har bara, du tar vad som... Jag har, grundfärgen är blå. Ja. Så den har jag. Och handtagen då? För där är ju också, om man går till liksom filmerna och källmaterialet, så är ju varje Jedi bygger ju sitt eget handtag. Ja, det var, de såg lite olika gör, ut, såg här. De är olika liksom. Ja, så de här är serietillverkade. De är idrottsutrustning. De är gjorda för att tåla slåss flera timmar i veckan, flera veckor, flera år och så. Man kan använda svärd som man köper från nätet, men de tål inte mycket. Även om det står Combat Saber, om man använder dem om och om för att duellera, efter ett tag så går elektroniken sönder på grund av vibrationen eller bladet och så vidare. Det här är en modell som Ludosport har designat och tillverkat för idrottsaktivitet. Så de är inte så, kanske inte så snygga som de... Men de är funktionella, det är det som är... Ja, precis. Och de tål att slås med. De har inga stickande delar, vassa delar, så de är säkra. Och så batteriet också håller. Så det är det. Så att ni har liksom fått ta fram egentligen egen utrustning då från början också? För de där, jag känner, där, man går inte in på liksom en lokala Intersport och så här, köper det. Nej, det måste man. Det här är en tillverkare från Italien, Lama di Luce, som tillverkar svärd som är godkända för Ludosport. Det finns också en svensk tillverkare som heter Nordic Sabers. Men du har en så... titta, tackar. Här finns det lite stjärnkonstellationer också. Ja. Är det ditt egna, eller det där? Alltså, jag känner på ditt. Man känner sig ball direkt. Jäklar vad tungt det var. Ja. Det var mycket tyngre än vad jag trodde. Min är typ den lättaste vikten man kan ha. Det här var ju svink. Ja. Taggad. Ja, den där var lite lättare. Ja, det här är ju superhäftigt. Och alltså, jag tänker så här, mycket av fighterna vi ser i Star Wars-filmerna och serierna numera är ju väldigt koreograferad, och mycket handlar om att det ska se coolt ut. Precis. Går det igen i det här också, eller här är det bara liksom funktionalitet, inte kaosartad, men jag tänker man på det att så här, nu ska jag röra mig snyggt, nu ska jag anta en battle stance här, om jag får låna, alltså att jag gör Obi-Wan liksom, till exempel, eller Ahsoka har ju den liksom, ja. och sådana saker, så att jag är Star Wars-nörd för övrigt, för den som undrar. Jag har någon som här har ni ett skaft för övrigt som sitter där, så att ja, ni vet. Alltså hur tänker man där? Ja, men främst ska det vara funktionellt. Ja. Man ska göra tekniker som gör att du vinner duellen. Så att ta coola poses, man kan göra det, men det finns ingen poäng det. Nej. Däremot, det finns en mening i vissa positioner, så till exempel... Vi kan stå så här som ett sätt att vara redo och skydda från attacker som kommer uppifrån. Okej? Okay? Så ibland kan man se folk som står så här redo för att göra andra tekniker. Inte för att de tycker att det är coolt. Det är coolt när man ser det. Men det finns en tanke bakom. Ja, precis. När blir ni liksom en OS-gren? Ser ni det?
Kastar ut badminton. Det vet jag inte. Det finns några sporter ändå på sommar-OS som man känner så här. Vi borde kunna byta här. Ja. Så kul är de inte. Ja. Vi, är det målet liksom? Ja, det är på något sätt ja. Så vi behandlar det som en sport. Så vi har idrottsföreningar och så. Det är klart att såklart än så länge det är inte en sport som är igenkänd. Men det är någonting vi jobbar mot. Är ni med i svenska, en del av svenska alltså idrottsförbundet? Nej. Nej, okej. Okay. Inte än. Men... Nej, man kanske måste vara ett visst antal i och för sig när man... Ja, det finns några villkor. Det är en gräns där, precis. Just det, så är det. När, vad händer i framtiden här då, om vi nu mot förmodan, säger vi nu, om år, knäcker liksom hela ljussabelgrejen och de faktiskt säger, nu finns det riktiga. Vad gör ni då? Går ni över till dem då, eller... Alltså, jag gillar alla mina armar och alla mina ben, det, och jag skulle vilja behålla dem. Så vi skulle ju också förlora väldigt många medlemmar. Det blir på medlemmar. Ja. Det blir då, det är två olika sporter då, det blir liksom Ludo och så blir det Ludo hardcore-varianten. Ja. För de lite, med lite mindre rädda om sig själva. Det är otroligt, otroligt coolt att det växer fram så fort, men alltså, som sagt, det finns ju, ni har väl någonstans den bästa reklamen. Med multinationella filmer som någonstans säljer in det till liksom massor med barn däröver. Men berätta vad ni gör här under helgen under mässan. Vad gör ni för någonting? Vi är här för att presentera vår sport. Vi gör provträningar, korta provträningar på 20 minuter där folk kan komma och testa att göra några grundtekniker. Det är klart att man kan inte riktigt göra riktiga träningar. Speciellt folk kommer inte med inställning att okej, nu vill jag svettas och så. Vi försöker få folk att förstå vad det handlar om och så. Men främst vill vi att folk kan upptäcka att vi finns. Och hur känns det som att det är överhängande folk som cosplayer, Star Wars-karaktärer som kommer förbi? Eller är det folk av alla sorter så att säga? Det är blandat. Alla möjliga nördar. Det är roligt också ju, att det verkligen tilltalar alla. Om man nu sitter hemma nu och lyssnar här och tänker att så här... Det här skulle jag vilja börja med. Hur gör man då? Det är bara att kontakta oss och så får man komma och göra en provträning gratis. Så får man se vad det är som vi gör och om man gillar det. Alla våra kontaktuppgifter finns på nätet, ludosport.se. Är man verkligen intresserad och är på gränsen, vi kommer ha ett bästa exempel på ludosport som är VM i Stockholm. Den 26 november, lördagen, det är i Skärholmshallen, Skärholmen. Okay, det kommer komma folk från alla länder, väldigt hög nivå, och de kommer köra VM i ludosport. Så det är någonting man kan komma, är det fri entré, man kan komma och titta på det och se vad det handlar om man inte vill kommitta direkt till att komma på en provträning. Och då är det klassiskt PUL, tills en är kvar. Liksom. Ja. Ja, det är ju coolt, ja. Men vad kostar ett svärd mellan tummen och pekfingret? Så de här modellerna kostar mellan 3 och 4 000. Ja. Det jag måste säga är att föreningen äger en del svärd som man kan låna på träningen. Man behöver inte liksom... Precis, man behöver inte köpa eget för att komma igång. De flesta köper efter ett år, två år, för det är trevligt att ha sitt eget svärd och så vidare. Det har varit jobbigt hur yngre människor funkar att säga, det där är jättekul och så är man där i fyra gånger och sen så är det så roligt längre. Så står man med ett svärd som kostar 4 000. Ja. Det är förmodligen billigare än hockey hur man än gör. Ja, så kan det nog vara. Priset kommer från just att den är speciellt tillverkad. Ja, exakt. Mm. Men du får ju också en väldigt snygg sak att ställa på hyllan som bonus. Man hänger ju hellre upp den där hemma än hockeyklubban. Om du tränar så kan du ju ha den på display, kan jag tycka. Tillsammans med några såna här Star Wars Funkos eller någonting i hyllan. Liksom. Mina ligger i ett skåp någonstans. Ja, okay. Men det är inte för att jag inte är en sån som hur många har du? Ja, kanske 5-6. Okay. Men jag köpte solid investering då i Ludosfär. Ja, verkligen, verkligen. Men jag tänker inbilla mig också att priset kommer väl att gå ner. Vi ser ju en tillgång och efterfrågan här också. När sporten växer så blir det... Det är det vi hoppas. Det ligger ju i sakens natur så att säga. Ja, men superhäftigt och stort tack att ni kom hit till att börja med bara på så kort varsel också. Och täckte upp för vårt gästbortfall, om man säger så. Och befinner du dig på mässan av någon anledning och tittar på det här istället? Kanske ska hit imorgon. Knasigt, eller ska hit imorgon. Ta en sväng förbi båset och provträna lite grann. Annars kollar du in ludospett.se och besöker din närmsta förening.
Yeah. Stort tack! Nu får vi gå tillbaka och vifta vidare. Yes. Ha bra! Superhärligt. Tack så mycket. Tack själva. Tack så mycket. Hej då. Ja, men superhäftigt. Ja, jag blev taggad. Jag vet inte dock att säga. Jag vet inte om jag skulle palla, och jag har ju tittat lite när de håller på. Jag vet inte, men jag har inte 20 minuter i mig, tror jag. Det är pingislunga. Stark sådan, ska jag säga. Vi ska säga välkommen till vår nästa gäst. Sara Belfgren, som vi känner, men för gemene man, Sara Bergmark Elfgren. Ditt namn som står på alla böcker och annat som du skriver. Välkommen! Tack så mycket. Författare, dramatiker, manusförfattare. Allt från böcker som Engelsfors-trilogin tillsammans med Mats Strandberg. Och så egna Norra Latin till serier som Vej med Carl Jonsson, som ju besöker oss imorgon, tror jag. Och radiodramer som Det dödas röster. TV-serien Deg. Galet ser det här typ, nu alltså. En bråkdel av ditt CV. Ja. Och så senaste boken Grimm till exempel. Ja. Hur är läget? Jo, men det är jättefint att vara här. Ja, trevligt. Vad har du på dig för tisha? Vidro. Trevligt, ett, trevligt. Ett svenskt punkband. Ja, men toppen. Som är väldigt bra. Vet du när de giggar nästa gång? Kan du ge en shoutout? Nej, det får man googla. Ja, men vad kul. Hur är läget? Vad har du gjort sen sist? När sågs vi sist? Du är ju en ganska frekvent gäst i vår vanliga podd då. Ja, men när kan det varit? Kan det varit ett år sedan vi sågs? Ja, det släpptes Grimm. Det känns som att det var typ ett år sedan. Ja, det kan nog stämma. Ja. Det är det senaste som har kommit ut ifrån dig. Ja, precis. Jag har ju... Det var ju Grimm förra året, och sen så var det också Deg, som ju också finns på SVT nu, gärna kolla på. För vi vann Kristallen för bästa TV-dramaserie. Grattis. Ja, har du en Kristall hemma nu alltså? Nej, jag har den inte. Vi var ju... Får man inte ens lägga den liksom? Jag har hållit i den. Ja, men har du en selfie med den? Ja, det har jag. Så det räknas väl. Du får ta det och rama in ett foto. Så, jag vet inte hur det där funkar med sådana här priser. Jag vet ju... Jag har ju hört otaliga historier om folk som har supit bort sina Grammis till exempel. För att man tar med den på efterfesten, och sen Oscars-statuetter tror jag också är så här. Ja. Jo. Som var fast. OS-medaljer har vi... Det finns på papper att du har varit med i en produktion som har vunnit en Kristall. Ja, men precis. Men berätta vad... jag ska fråga så här, för du har gjort så himla många olika saker nu. Vad är det som är roligast? Skriva böcker, skriva serier, skriva manus till tv, radio. Vad är roligast? Eller går det ens att säga? Oj, det är jättesvårt att svara på. Ja. Men jag tror att jag är väldigt mycket som kreatör, att jag behöver ett eget projekt. Men att jag sen också verkligen behöver jobba med andra. Så att det bästa för mig är just den här växelverkan. Just det. Och då kan det ju vara olika saker man gör med andra. För det var en till sak jag undrade över. För att du har gjort ganska många saker där du liksom kollaborerar med någon. Mm. Antingen med Mats som du har skrivit med tidigare, eller Carl som du har gjort serier med, eller... andra som du teamar upp med, så att säga. Team-ups eller single player, så att säga. Men det är en variation som är det som är nyckeln. Ja, men jag har verkligen känt i de perioder när jag har bara skrivit på egen hand till exempel, eller bara haft samarbeten, så då är det som att någonting saknas. Ibland så att jag inte blir medveten om det förrän det andra kommer in. Hur ofta gör du saker, alltså flera saker samtidigt, eller en grej i taget? Nej, men jag har gjort det här på heltid i 10 år ungefär, och det har ju hela tiden varit växelbruk. Och kan du liksom känna att så här, idag går jag upp och idag sätter jag på mig skriva nästa bokhatt. Eller nu är det den hatten. Alltså, behöver du vara in the mood för specifika grejer? Eller? Alltså, det är ganska mycket bara de praktiska förutsättningarna, att jag har en deadline. Ja, det är det. Den som jagar på. Men det kan vara så att du sitter med ett projekt och i det, och sen är det som att du kommer på någonting för den här andra grejen, och så får du så här, jäklar, jag tar den på en gång här nu. Ja, det är så det funkar. Ja. Och ibland kan man ju ha sån här ställtid också, att man behöver liksom ställa om från ett projekt till ett annat. Men det varierar lite, svårt det där är, tycker jag. Och hur känns det med så här, när man skapar, är det roligt att jobba med standalone-grejer, one and done så att säga, eller lockar tanken på att bygga ett connected universe? Det känns som att, så du har varit inne och gjort liksom flera delar, en trilogi till exempel, och det känns som att det finns vissa andra böcker som liksom utspelar sig i samma världar så att säga. Hur tänker du där? Ja, alltså Grimm då, som min senaste bok, den utspelar sig i samma värld som boken som kom innan, Norr Latin, som är ju som Stockholm med några justeringar, kan man säga. Ja.
Så det är ju... jag ville göra så för det kändes väldigt fritt att jag inte band upp mig vid en historia. Mats och jag skrev ju hela cirkeln-trilogin, Ängelsfors-trilogin tillsammans. Ja. Och jag vet vilket arbete det är. Jag är full av beundran för författare som orkar skriva trilogier eller ännu längre serier med så här sammanhängande båge, för det är tungt alltså. Jag förstår att George R. R. Martin är trött. Men du förstår att han aldrig kommer bli klar också. Nu får han sluta vila kan jag. Ja, det tycker jag också. Eller bara så här koncentrera sig. Han skulle ju behöva koncentrera sig på en grej. Det känns som att allt det jag läste upp, alltså du har ju som sagt gjort liksom böcker, radiodramer och tv-serier x antal, medan han har... Jag har inte gjort någonting. Men jag måste fråga... det kanske inte är så. Han är ute och signar foton på sådana här mässor, vad vet jag. Men jag måste fråga också, var det också lite skönt när du då behöll nästkommande bok i samma universum? För rätt mycket är ju redan klart då, på något sätt. Alltså du behöver inte liksom tänka ut, du vet vad allting funkar. Och det är ganska enkelt då att så här förklara också igen då, bara så här är det. Eller är det den... Ja, alltså... För att du förstår vad jag är ute efter här. De här Norra Latin och Grimm är ju ganska... Det är någon slags diskbänks-fantasy, så att magin är ganska oklar. Och i Grimm är det väldigt mycket så att man också kan bestämma själv som läsare vad som är förklaringen till saker som händer. Det finns liksom en nivå av osäkerhet i berättarperspektivet. Så att det var inte så mycket världsbygge jag egentligen behövde ta fasta på. Det finns några små referenser i Grimm till Norra Latin, men man behöver liksom inte läsa dem. Men de som ser det, de ser det. Så att Ja, det blir easter eggs till de som fattar. Sånt älskar man ju som fan utav någonting, när man säger, jag tror att jag fattade det där och jag tror att jag är en av hyfsat få som inte det där flög över huvudet. Det är jättebra att man blir så superexalterad över en sån grej också, med någon som absolut inte, och så måste man förklara. Ja. Och, och så ser man att någon blir så här, det är bara så här, jag fattar inte nu. Det blir typ så här. En av de största irritationsmomenten mellan mig och min fru. Jag är den som alltid ska hålla på. Det där är så, titta på filmen bara. Ja, men blir det någon till bok i samma universum som Grimm och Norra Latin då? Om det kommer någon till? Ja, tanken är att det ska komma två till. Okej. Okay. Men nu håller jag faktiskt på och skriver på en bok som ska vara för vuxna. Alltså det är ju lite speciellt det här med Norra Latin och Grimm, för att de kommer ju ut på Rabén & Sjögren som ett barn- och ungdomsboksförlag. Det är lite young adult. Precis, men det är mer så crossover, för det är både unga och vuxna som läser böckerna. Så att, men det blir lite absurt när jag ska då förklara skillnaden på den bok jag skriver nu och det här är ett annat förlag, så det är Bonniers nästa bok kommer ut på. Och det är mer då en regelrätt vuxen läsare som är tänkt. Mm. Men det blir extra absurt för mig Grimm då, som ju utspelar sig till stor del i hårdrocksvärlden. Min egen fiktiva version av en svensk extrem metal-scen. Så är det ju väldigt många medelålders män som skriver till mig och säger att de älskar boken och känner igen sig och sådär. Så det blir lite extra absurt just det här med vuxenbok. Jag vet att du gjorde ju extrem research inför den just. Det liksom grottade ner dig i så här svenska dödsmetall. Ja. Historien och träsket, det finns ju rätt mycket där. Vi var ju tidiga på det. Ja, och verkligen någon underground. Ja, precis. Jag har lyssnat mycket på saker medan du skriver då för att komma in i mood, eller är det bara researchen innan? Menar du musik? Ja, så sitter du och slänger på Bathory liksom medan du skriver. Absolut. Ja. Det beror ju lite på vilken fas man är i. Ja. Ibland så går det inte att lyssna så mycket på något. Nej. Eller så hittar man sådär, man skapar spellistor som man... Det är så van vid som man nästan inte hör. Nej, just det. Det blir liksom en atmosfär mer än... Men det behöver vi inte riktigt göra med riktigt bra musik heller. Så att ofta tar jag då sånt som kanske inte är jättebra, men som lite mer så här rinner förbi. Liksom. Kommersiell radio. Ja, där har du det, precis. Hissmusik. Hissmusik som hörs men inte störs, så att säga. Men, och det var liksom... Eller lyssnar du alltid på musik när du skriver? Ja, alltså... Jag gör det ganska ofta. Musik är väldigt viktigt för mig. Och det är alltid en del av min process på något sätt. Att jag har någon slags referenser. Och det kanske, ibland kan, just när jag ska Grimm så var det ju ganska uppenbart att jag lyssnade mycket på extrem metal. Men det kan ju också vara saker som kanske inte är helt uppenbara att de hör ihop. Jag har ju skrivit ett operalibretto till exempel.
Det är liksom... ja. Nej, det finns ganska många kopplingar. Ja, det finns kanske mer kopplingar. Var det som gjorde trots allt liksom en kombination med en symfoniorkester? Så att de hade en spelning på Kungliga Operan. Exakt, så att det, alltså steget mellan klassisk musik och viss sån här hårdrock är ju inte jättelångt. Det finns väldigt Metallica många. Ett exempel. Eller Opeth tänker jag på också, och sådana band som liksom är lite mer liksom progressiva på det. Men när jag skrev där librettot så lyssnade jag på ganska mycket musik som man kanske inte tänker är opera riktigt. Just, eller så är det mycket ju... på Universero till exempel. Du har ju någon granne som bara så här, jag förstår inte den här människan som bor här. Det är liksom ingen ordning. Ena stunden är det... Ja, men vad spännande. Är det fler som bor i den där? Jag skulle vilja, vi kan återkomma till dina liksom, saker du själv kreerar, men jag skulle också vilja snacka lite grann om vad, så här, vad tittar du och konsumerar du vad det gäller nördkultur just nu själv? Jag kollar mycket på, det var ganska mycket skräckfilmer nu och det blir lite så... Är det för att det är Halloween season för dig? Ja, men jag tycker ju den längtan kommer med hösten på något sätt, och det är mysigt. Ja, faktiskt. Ja, men det stämmer nog. Och sen är det ju liksom, det är ju lätt för alla de här streamingtjänsterna att sätta ihop någon algoritm som gör att de grejerna kommer fram. Ja, kolla här. Ja. Och om någon månad så börjar det poppa upp Ensam hemma och... Ja, alla de här Tim Allen julfilmer. Ja, usch. Okay, så... ja, jag tror jag fortsätter med skräckfilmer. Ja, okej, så mycket skräck nu. Ja. Ja. Och nu är det också Noir-vember. Så att jag, aha, för du brukar ju titta mycket på film noir som jag gillar väldigt mycket. Ja, häftigt. Men senast igår så såg jag Dead and Buried från 1981. Som är en sån här gammal, en av de här Video Nasties-titlarna som blev förbjudna, totalförbjudna i Storbritannien och så där. Jag hade faktiskt aldrig sett den. Okay. Den har en väldigt suggestiv poster med någon kvinnas ansikte så här i profil, så hon ligger begravd. Det var väldigt otäckt tyckte jag när jag såg den när jag var liten, väldigt suggestiv. Och nu har du tagit tag i den? Nu har jag sett den. Hur var det då när du tittade på den? Jag tyckte den var jättebra. Det är en jättemärklig film. Ja. Jag vill inte säga så mycket om vad den handlar om, för att den är faktiskt roligare om man ser den och inte vet så mycket. Ja. Men att den förbjudes var kanske mer en tid där moralpaniken kanske... Nej, alltså det är ganska grova scener. Det är så alltså, okej. Okay. Alltså, det är svårt att veta ibland. Liksom. Jo, men jag blev rätt överraskad över hur våldsam den var faktiskt i vissa sekvenser. Och så är det Stan Winston som har gjort effekterna. Ja, just det. Så det är så här riktigt välgjort. Det är mycket fysiska props liksom. Ja. Från den tiden när det var på riktigt. Ja, men den är absolut, alltså, även om man inte skulle älska den så är den väldigt egen film. Det är väl kanske mycket det som jag letar efter just nu i alla fall, se saker som sticker ut. Ja, men det kan, ja, vi pratade ju om sydkoreansk populärkultur igår med några tjejer, just att det kanske är den här grejen att, så här, att det har blivit så stort, just att man jagar kanske så här, västerländsk kultur och vad film och sånt vi gör har blivit lite förutsägbart och tråkigt kanske, så man jagar med de här. Så här som ja, men det är mycket som produceras väldigt snabbt. Och också med ett väldigt anonymt berättande. Ja. Och det tycker jag är väldigt trist. Jag blir lite nedstämd om att titta på det. Liksom. Mm. Känner du att det pockar på att du vill skriva någonting liknande då? Alltså blir det en skräckrackare från dig härnäst? Liksom, eller vad... Nu är du ändå inne i så här tv-svängen. Ja, liksom. Ja, nej men, jag håller på med tv-projekt nu. Ja. Men det är väldigt tidigt och det är något helt annat. Ja, okay. Okay. Och ingenting, vad kan du berätta om som du har på gång? Ja, så det är min nästa roman då, som jag inte kan säga så mycket mer om. Som utspelar sig i samma... Nej, det är inte samma. Nej, det är inte samma. Men vuxnare? Ja, det är en vuxen. Vuxen. Ja, den. Det låter så. Det vuxenbok. Vuxenbok. Ja, det låter som något annat. Exakt, det blir sån här tantsnusk. Ja. Det kanske blir det, vem vet? Ja, vem vet. Men det ska vi få till i samma värld som Norra Latin och Grimm, men inte än. Nej, precis. Okay, och sen så har jag skrivit ett operalibretto till en opera som har premiär om 2 år. Det tar väldigt lång tid för liksom kompositören ska skriva musiken och sen så ska det repas in. Det är en helt ny värld för mig, det är jättespännande, även om jag gillar opera. Ja. Och den är också lite åt skräckhållet faktiskt. Jag kan inte säga så mycket mer. Skräckopera? Ja, lite så. Ja, det är en mörk historia, väldigt mörk. Ond, bråd, död och kärlek som är dömd från början och sådär. Gotiskt är det. Okej, okay, ja. Mm. Och sen så har jag det där tv-projektet som är... Jag kan inte säga så mycket om det, men det är liksom historia och mycket mer realistiskt. Mm. Men hur är det när man kommer från liksom författarvärlden mer och ska in i tv-världen? Och det är ju lite annorlunda att skriva manus oftast. Man har någon idé och så här kommer bli jättekul på film. Och så kommer någon tråkig tv-människa och bara... Du, Sara, det är coolt, men det här kommer kosta jättemycket pengar. Kan vi ändra lite kanske? Ja, men alltså, mina första jobb var faktiskt i tv-världen. Det var det. Så du hade... Jag började som assistent på SVTs manusavdelning när jag var omkring 20. Så att jag kommer liksom från det hållet. Mm. Det är full circle på något. Ja. Liksom. Ja, så jag har ju lärt mig jättemycket förstås som jag ju inte visste då. Och också liksom just att få jobba nära produktioner så förstår jag mycket mer
av manusarbete och villkoren för att göra tv-film och så här, och hur man ska tänka kring det. Men du, spel då, som, rätta mig om jag har fel, jag vill minnas att det heter Ghost Giant. Ja, precis. Som du jobbade med. Är det någon värld du också skulle vilja komma in i igen och arbeta med sånt? Alltså, jättegärna, om det är rätt projekt. Just det. Det är, jag skrev ju manus till VR-spelet Ghost Giant då, som ju fick ett jättefint mottagande. Sen är det väldigt svalt med VR-spel, men jag tyckte också det var ganska skönt när vi började, för det var så här, gör vi något bra så kommer det synas, gör vi något dåligt så kommer ingen märka det. Det var så här, det var det alla förväntade sig. Jag fattar, exakt. Smart. Jag skulle jättegärna skriva för spel, men det är väl lite mer så här, får se om det dyker upp något mer. Rätt sak kommer, rätt fråga vid rätt tidpunkt. Och så finns du här på mässan hela helgen? Nej, bara idag. Bara faktiskt. Idag? Bra, bra, bra. Då vet man det. Så är du på väg hit imorgon? Strunta i att komma, för att Sara inte här. Jag signerar i Science Fiction-bokhandelns monter. Nu kommer jag inte ihåg vilken tid det var, men omkring 3 tror jag. Det finns på nätet om inte annat. Ja, precis. Men toppen, och du får komma förbi podden när du är redo. Ja, hör av dig. Det är jättekul. Det vet du. Du har en stående inbjudan. Lite så, vi har några sådana gäster. Sara är en av dem. Grimm finns ute just nu. Kommer den att adapteras i någon annan form, tror du? Det är lite så här, om du ska komma ett geni och bara säga jag vet precis vi ska göra den, vi ska göra så här, och ha en jättebra idé. Att ditt direkta nej, att det blev ett ja, att det var något på gång. Men... Nej, det är så är det inte. Vi får se. Vi får se. Ja, man kan lyssna på vårt poddavsnitt, kan jag tipsa om då, där du är med och pratar om Grimm, för där får man väldigt mycket roliga detaljer. Särskilt om Stockholms tunnelbana. Ja. De är väldigt, väldigt roliga. De är en väldigt lång historia som vi kanske inte vet här, men då kan vi... Ja, som det. Väldigt, väldigt extra roligt. Materialet finns i Nördits poddfeed. Det är bara att söka på... Ja, men det kanske är bra att söka på Sara Grimm. Och Grimm. För Sara har varit med ett par gånger, så det finns många... Man kan lyssna på alla. Du gör det. Det är bara 400 avsnitt av 5 timmar. Tack så mycket för att du kom, Sara. Tack. Ses. Ha det bra. Hej. Ha en bra fortsatt mässa. Detsamma. Toppen. Ja, vi pumpar på. Ja, men det gör vi. Vi ska ha nästa. Jag är här redan. Ja, välkommen. Så vi ner. Populärkulturella kreatör, om vi säger så. Som en del av filmkollektivet Crazy Pictures så har du gått från att producera kort content på YouTube till svensk långfilm på bioduken. En hittills och en till på gång. Och det är väl den vi ska prata om. Albin Pettersson från Crazy Pictures. Välkommen. Berätta lite om bioaktuella, höll jag på att säga. UFO Sweden. Ja, UFO Sweden, ja. Det är vår andra långfilm, som sagt. Det är en äventyrs sci-fi-film som har premiär 25 december, juldagen. Juldagsfilm alltså. Det är lite så här klassisk biodatum. Det brukar vara bamserullar och det brukar vara mycket så här, men det är väl familjefilm om han har Ja, men det kommer en Håkan också. Ja, det gör det. Och så Håkan kommer och bråkar med... Oh ja. Oh ja. Det är lite fight. Svårt att inte gilla Sune i och för sig. Alltså. Exakt. Men det här är liksom mer av en... Det är ju inte en barnfilm, utan det är ju en vuxenfilm. Ja, men vi har ju försökt göra något riktigt, en riktig bioupplevelse. Vi tycker ju själva det är kul att gå och se film på bio som där man liksom får känna och det, både i det visuella och i ljudet. Så att det är en film som... Film är bäst på biogrejer. Ja, men verkligen. Och vi sitter nu, det är liksom, vi har 3 veckor kvar att göra klart filmen nu. Så vi sitter med det sista, vi ska mixa den i en biograf, sitter med de sista effekterna och göra klart den sista graden för att bara göra en sådär bra om man bara vill. Prata lite med den första, Blomstertiden kommer, som ju var, i alla fall så här, när man tittar på mycket svensk film så är den ju, det är verkligen någonting helt annorlunda. Och framförallt kanske en av de så här snyggaste svenska filmerna som någonsin har gjorts. Rent effektmässigt. Vi pratade om strul här tidigare. Som ja, men precis. Mörk. Man tittade på 80-talet. Ja, den är väldigt blå, är den. Ja, jävligt dåligt ljud. Ja, precis. Här har ni lagt ner tid på det. Liksom. Ja, men liksom, den sticker ut bland svenska filmer. Och den verkligen, det har inte gjorts riktigt någon sån film tidigare heller. Varför tror du det? Om du får... det är svårt att säga. Ja. Men jag tror ju att... Jag vet inte. Jag tror att man inte riktigt vågar satsa på de typer av idéer. Det finns mycket sådana idéer liksom, som florar omkring, men de kommer aldrig riktigt liksom, till ett genomförande. Och vi hade också väldigt svårt med att faktiskt få den filmen gjord. Vi slutade med att vi gjorde en Kickstarter och finansierade. Alltså, den var ju väldigt låg budget.
Vilket man inte tycker jag märker när man ser. Nej, men det var inte tanken att det skulle synas. Tvärtom. Ja. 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 Så att det är väldigt svårt att få till de där titlarna. Och vi tycker det är kul liksom med genrefilm, men också genrefilm som kan nå lite bredare. Och det är där UFO Sweden också är. Det är liksom en film som ändå ska nå ut. Nu när ni har gör film nummer två, jag kan tänka mig att så här efter ettan, vad var den största liksom lärdomen ni tog med er från den filmen? För jag tänker att man går in i det och så har man massa idéer och sen när man väl står där och så får man börja göra, man får börja ändra saker och tumma på lite grejer och nu gör ni tvåan. Nu vad tar ni vet ni ändå vad ni liksom det vi gjorde då var ju att vi samlade ett väldigt bra gäng som gjorde filmen tillsammans. Så eftersom det var så låg budget så brann alla för projektet. Mm. Och det kände vi var en risk nu när man ska, nu är det en mer normal budget och då är det risk att man bara anställer på folk som vill folk gör, hem gör det här som vardagsmat liksom. Ja, okay. Ja, men nu är klockan fem, nu går hem. Nu drar vi. Ja. Men där var vi väldigt noga med att försöka hitta ett gäng som verkligen ville göra den här filmen och brann för det. Så att vi liksom alla gick in för att göra det så bra som möjligt. För jag tror ändå att det är en sån viktig del i filmskapandet. Men annars har vi liksom, vi har ju själva, det var ju vår första film. Mm. Vi har liksom utvecklats från allt från liksom manus till effekter och så vidare. Liksom. Så att vi har gjort kanske ännu mer praktiska grejer liksom rent så här visuellt i den här nya filmen. Så det är väldigt mycket praktiska effekter där vi försökt göra så mycket som möjligt på riktigt. Stämmer det att, jag vet att när jag har följt vad ni har gjort tidigare så pratades det väldigt mycket om att ingen har direkt gått någon officiell filmskola eller utbildning. Nej. Eller något sånt där. Rätta mig om jag har fel. Men att liksom bakom kulisserna materialet i Sagan om ringen-trilogin till exempel har legat till grund för väldigt mycket både inspiration och kanske ren lärdom. Så är det så där man kan göra? Ja, ja. Ja, nej, men alltså, så är det ju faktiskt. Det är typ det som är vår skola. Ja. Och sen plus överlag med liksom, sen vi är uppväxta med nätet och googla. Och liksom kunna säga, hur gör man det här? Ja, how to blow up a car. FX. Så gjorde vi en blomstertid. Vi stod ju så här, men hur flippar man en bil? Och satt och kollade YouTube-videos och sen, ja men vi kan ju bygga en liknande sån där grej. Och sen liksom svetsa ihop lite och gå ut på baksidan och testa. Men det kanske är så vi har gjort. Det kanske är en styrka också, för helt plötsligt då är det så här, alltså om man har gjort saker förut, då vet man ju också att så här, det där kommer aldrig gå, det blir för jobbigt. Nu vet man ju inte, så man bara, nej men det där löser vi. Mm. Vi kör bara liksom. Vi är väldigt dåliga på att säga nej. Vi säger liksom aldrig nej till några idéer, utan det är så här, men okej, hur, då är det snarare hur. En normal produktion kanske är, men nej, det där blir för dyrt. Ja. Men då säger vi, ja, men då, hur kan vi göra det då för att ha råd med det? Kan vi hitta liksom en smartare väg, en enklare väg, men ändå lyckas göra det hela vägen? Mm. För det är det som är det viktiga. Det är det man kanske ofta inte gör. Man vågar inte göra riktigt hela vägen. En positiv, naiv liksom. Ja, men det är fint. Men det är väl där liksom det här som du pratar om, just passionen kommer in. Och det är väl viktigt i alla så kreativa yrken att alla är där och. Även om vi pratade om, kan du snabbt hisspitcha vad UFO Sweden handlar om? Nej, det glömde vi. Ja, vi gör det. Förutom att det är en bioupplevelse. Ja. Rent storymässigt. Den handlar om en ung tjej som är 16 år som heter Denise som letar efter sin försvunna pappa som försvann för så här 8 år sedan. Och en dag dyker upp lite nya bevis som gör att hon tror att han har blivit bortförd eller tagen av utomjordingar eller liknande. Och när ingen annan tror på vad hon tror har hänt honom så vänder hon sig till en förening som heter UFO Sweden som då utreder typ mystiska fenomen och det oförklarade. De finns ju på riktigt. Så är det ju. Och sen liksom de tillsammans ger sig ut på ett äventyr kan man väl säga. Och vi är ju enormt inspirerade av den riktiga föreningen UFO Sverige som finns på riktigt som gör just det här. Du kan gå in liksom på ufo.se och ringa till dem och be dem liksom undersöka om du har sett något på himlen eller varit med om något oförklarat. Har de varit med och konsulterat på något vis? Eller? Ja, vi vände oss till dem ganska tidigt. Vi kom över en dokumentär som heter Ghost Rockets där vi, som följer just dem. Och vi blev helt blown away av liksom det engagemanget de hade av att så här, hittade okända, men samtidigt de satt liksom, ja men det här föreningslivet, det var någonstans det svenska föreningslivet ut i liksom. Det kunde kanske vara korpen fotboll, men istället så är det UFO-skådning. Liksom. Men de är ändå ganska seriösa ändå. Alltså, ska vi säga det också, att de är ju inga så här, som springer runt med foliehattar ute i särmen och egenbyggda och bara, kolla här är det vågor, här är de. Så bara, nej Bengt, det är samma lampa du har filmat nu i 4 månader, släpp det bara. Men utan ska stå på någon vetenskaplig grund i alla fall. Ja, tror jag. Och det var ju där vi blev så inspirerade av att det inte var det här andra, utan de vill hitta svaren. Ja. Och det är egentligen vår film är exakt inspirerad på samma sätt, att i filmen vill man hitta fakta och bevis på det här. Man tror sen kanske vi i vår film går ett steg längre än vad de har fått vara med om på riktigt.
Men det måste man väl kanske i någon dramaturgisk... Ja, där, tror du på UFO:n själv? Ja, men det är också något vi liksom har fått lära oss då av Claes Svahn och UFO Sverige, att UFO är inget man kan tro på riktigt, utan UFO är per definition någonting oidentifierat. Ja, det är ju det vi står för. Ja. Men absolut, det utomjordiska är ju... Ja, men jag tror absolut att det finns något mer än vi här. Ja, vi bor i ett vad är det, oändligt universum, så vore det ju konstigt om det inte någonstans. Det vore arrogant om inte annat. Ja, sen om vi någon gång kommer träffa det, det är en annan sak. Ja, nej, precis. Men det har varit ganska... UFO blev ju lite hett här igen. Var väl, USA släppte ju upp massa gamla sådana här hemliga filer, och det fanns ju mycket som helst intressant som folk började gräva i och vad man hade sett om absolut, det var väderballonger. Jag tror det är liksom hetare än någonsin UFO just nu. Efter den grejen. Men den här har premiär på svenska biografer då, juldagen. Yes. Men hur är det med liksom internationellt? Börjar ni hemma i Sverige och sen så får vi se? Ja, jag tror det. Nej, men den är, alltså filmen är inte klar än. Det är sagt klar om 3 veckor, så vi har liksom... Vi gjorde förra veckan en första visning av filmen för internationella intressenter. Så att vi får se lite om... Den kommer ju säljas internationellt. Vi vet bara inte riktigt. Finns det en engelsk sub på den? Liksom? Det gör det. Det kommer det göra. Internationellt kommer det göra det, absolut. Toppen. Och den kommer ju dubbas på säkert tyska och spanska och italienska. Ja. Tyskarna gillar ju svensk film. Ja. Fast inte på svenska. Nej. Men det är därför finns den här tysken i Beck. Albin, stämmer det att den utspelar sig också inte i nutid utan bakåt i tiden? Men den utspelar sig 1996. För det var min nästa fråga. Berätta om Denise, hon var huvudkaraktären. Hon är 16. Stämmer matten att ni var där i samma ålder 96? Vi är snarare slutet av 80-talet. Ja. Så vi var egentligen lite yngre än vad Denise är. Men jag tänkte om det fanns någon tanke att så här, vi sätter den 90-någonting för att vi vill börja... Det som är kul med typ 96 är att det är någon slags brytpunkt att typ internet har precis kommit. Vad är årets julklapp 96? Internet årets julklapp, 96. Så att det finns en ny generation som liksom kan det här nya, och sen finns det en gammal generation som liksom sitter med sina skrivmaskiner och är väldigt liksom analoga. Mm. Och det var väl den brytpunkten vi tyckte var kul i och med den här då lite gammaldagsa föreningen för att möta den här unga tjejen som är liksom ett tekniskt geni, kan man väl säga. Ah, okay. Så hon är riktig hacker och så här, tar sig in på olika ställen och är ganska... Men jag tänker att sätter man det i en not too distant past, som vi vill kalla det, så kan man göra jäkligt kul med liksom så här... gräva fram gamla referenser, att ja, men dels rena skära needle drops med musik, att så, ja, men vi slänger på en låt med Cranberries eller någonting som var hett då, post grunge eller jag vet inte, var Aqua stora då, jag minns, har ni tänkt så eller så här, ja, nu måste vi ha en tidstypisk, alltså det står en kolaburk i framen, den måste se ut som den gjorde 96. Ja, men det behöver de ju ändå så här, designen behöver ju sitta, var 96, och vi, alltså idén från början var ju, Netscape. Vi gillar liksom nostalgin i det, att det finns nostalgi för oss som liksom var unga under 90-talet, att det finns en hela magi där som man inte liksom får annars. Och också hela UFO-grejen var ganska hett även på 90-talet. Arkivex. Ja, men precis. Ja, så att det finns, så att vi har liksom jobbat en del med det. Sen har vi inte, det är liksom inte en popperi av liksom referenser. Det blir inte Ready Player One. Där inte riktigt där. Men det är klart det finns. Liksom. Ja. Absolut. Finns det några klafffel, tror du, där man säger nu är det en grej i rutan som inte existerade ens? Det kan det säkert göra. Inte vad jag vet för tillfället. Men har ni tänkt på det? Liksom? Ja, men, det har vi gjort. Ja. Och så det finns typ någon grej kanske långt bort som vet man vad det är. Så det, okay, den där, det är en Ford Focus från 22. Så att, ja. Det är alltid någon, den här Ford Focus-fantasten som hör av sig och man blir arg. För att... ja, men bilarna har varit ganska noga med. Ja, ni har det. Ja, bilarna tror jag vi ska vara safe med. Trafikskyltar, eller det kanske är samma? Ja, men det är ganska, men vi har fått ta bort en del skyltar. Där, som har varit då, typ parkeringsautomater har varit en grej och telefonkiosker fanns ju fortfarande då. Ja, vi har fått ställa dit telefonkiosker. Om hon sitter på nätet, tänker jag, då måste det ju vara ett operativsystem. Ja, men det är 95 och Alta Vista. Ja, just det. 56. Om man hör ett gammalt 56K-modem. Kan finnas. I det där ljudet, det är ett ljud man aldrig glömmer. Nej, det är triggande. Vi som har hört det, vi kommer aldrig glömma det. Okej, så det är 3 veckors postproduktion kvar då. Men har ni redan börjat tänka på vad som händer näst? Långfilm nummer 3. Eller vad det kan... Vår tanke var att utveckla en ny grej samtidigt som vi gjorde klart den här, men det har liksom, vi har gått all in och bara så här. Vi gör ju även, vi har gjort posten själva, vi har liksom har gjort första trailern här och så, här, så vi gör ju väldigt mycket på egen hand och in och gör effekter och ljud och så, här, så vi är ju väldigt hands-on i allting.
Så vi har inte hunnit, men typ 6 januari sätter väl oss vid ritbordet igen och vi har idéer. Okej, okay, så vi ska ha 2 veckors semester där mellan dagarna i alla fall. Nej, men det finns idéer, men vi har inte liksom riktigt tagit några beslut. Sådär. On the top of your head, och du får inte välja dina egna bästa svenska film utöver Crazy Pictures produktion. Låt den rätta komma in är ju en väldigt varm favorit. Ja, precis. Det är fantastiskt. Espinosa, va? Nej, Thomas Alfredsson. Alfredsson är det som har gjort den. Vad Espinosa gjorde? Jag gjorde Snabba Cash. Så kanske var jag, precis. Förlåt mig. Ja, nej, men bra val. Mycket bra val. Jag säger Sunne Sommar. Ja, ännu bättre val. Strul säger jag då. Spelad utav... Strul är också inspelad i Norrköping. Är det? Ja, men jag älskar den. Ja. Ja, men den är bra. Det är lite struligt nu. Ja. Förutom att den är väldigt blå och har väldigt dåligt ljud. Det är väl det. Mina issues, men... Albin Pettersson, tack så jättemycket för att du kom förbi. Tack själva. Lycka till nu med filmen. Ja, precis. Och vem som helst ifrån Crazy Pictures har ju medverkat i vår podd tidigare, men varmt välkomna tillbaka. Ja, men det får jag. Var med då? Absolut. Ja, vem var det? Oh, jag kommer inte ihåg. Det är så länge sedan. Det är ju inför blomstertid också. Så ja, så var det nog. Men tack för att du kom hit. Tack så mycket. Tack så mycket. Vi är strax tillbaka. Ja! The greatest evil the world has ever known, but we're gonna fix it. How do we pull that off? Figure it out over a drink? Probably best. You need cooler! We're gonna need strength. I'm gonna save you! Courage. Back to school! Magic. And you. Let's go! From light comes beauty. New TCL TV with 4th generation mini LED. TCL. Från din dörr. Beställ nu. Vad är det bästa med Comic-Con? Åh, Comic-Con. Det är som att komma till sin nördfamilj, känner jag. Det är som att vara hemma. Jag vet inte. Det är så härligt. Det är ju någon gemenskap här som jag tror så här få andra stora evenemang kan fånga. Det är ju någon kärlek liksom till någonting gemensamt. Och alla har ju någonting gemensamt här. Och det är väldigt fint. Det bästa med Comic-Con är ju att det finns ingen annan plats där du som nörd känner dig så hemma och... där du kan hitta alla andra som är som dig. Det är ju såklart att få träffa alla människor. Att få liksom vara i det här vimlet. Det bästa med Comic-Con är att man får träffa mycket nytt folk. Det är kul att träffa andra nördar. Sen vad det är, de är nörd i var inte liksom så viktigt. Jag bara älskar Comic-Con för det är så himla kul här. Alltså, det spelar ingen roll, man kan bara gå omkring i flera timmar. Det bästa med att vara på Comic-Con är den härliga känslan. Man går runt här och man känner igen folk och man hejar på varandra och till och med sådana som man inte känner kan man ju liksom heja på ändå. Det är jättemysigt. Det bästa med att vara på Comic-Con är att träffa folk igen och se alla de här härliga, knäppa människorna som går runt här. Och folk är så snälla och glada och man märker att alla bara längtat efter att komma hit. Att det är så många som är glada. Du har folk som vill prata, vill fota, vill veta. Det är så positiv stämning här.
att se allas reaktioner på en cosplay som man har jobbat på i flera år och få träffa andra som cosplayar samma saker som en. Men det är jättekul, speciellt när man är cosplayer. Folk blir glada när de ser den liksom, och känner igen den. Åh fan, det är någon som cosplayar den här karaktären. Liksom. Sen är det också kul att se andra vuxna som är intresserade av nörderierna. De visar inte det ute i privata livet oftast, men fort de är på Comic Con så tycker de det är jättehäftigt och är som barn igen. Liksom. Man får blomma ut med sin inre nörd. Ja, precis. Lite så. Vi har fått besök nu igen här i studion. Det ska pratas dans. Jag lovade ju igår att ni inte skulle behöva se mig dansa i år. Jag tror att jag kanske klarar mig. Vad som händer här nu. Men vi ska prata K-pop-dans och kansche också lite koreansk popkultur med tre stycken tjejer. Det är Jay. Tjej. Yes. Jag tog det här för 10 sekunder sedan och ändå kommer jag inte ihåg det. Joe, yes. Och Maxi. Maxi, yeah. Välkomna hit. Tack så mycket. För att jag inte har skrivit ner era namn. Är det bra? Ja, det är jättebra. Det är bra. Vad gillar ni Comic-Con hittills? Spännande. Jättemånga utklädnader. Det är jättemånga att se allas kostymer. Det är det. Vad är den konstigaste du har sett hittills, vet du det? Kan du någon namn eller kan du beskriva den? Det är inte så mycket som är konstigt. Det är bara sjuka. Häftigt. Ja, häftigt. Ja. Mycket häftigt. Ni kommer från United. Yes. Kan ni berätta lite om det, för oss som inte vet vad det är? Ja, det är ju då en Stockholm-baserad K-pop-grupp. Då vi dansar koreansk pop, dans och vidare. Och då är vi ett par vänner som tillsammans har samlat oss tillsammans för att som sagt dansa och typ ha kul och lyssna på musiken och uppträda och kunna ta del av dansen som vi alla brinner för. Men jag pratar just om liksom så här, alltså K-pop dans, det är ju liksom en egen genre. Vad är den lik någon annan då, om man inte, jag som är dålig, jag som bara kan så här, traditionella danser. Är det liksom, är det hiphop eller är det mer street, eller vad är det, en kombination av flera olika? Kombination av flera olika. Det kan vara, det beror på vilken låt man har, vilken låt artisterna har brukar påverka vilken dans de väljer okay. att ha. De får väldigt mycket influens från olika typer av dans. Många får mycket mer street-influens, många får mycket mer contemporary, många får mycket mer... De tar mycket olika influenser från olika delar och skapar nytt, liksom, mycket ofta. Men är det en dansstil som har existerat då i Korea väldigt länge och har kommit hit nu, eller är det en ganska ny liksom... Alltså det var väldigt influenced av 90-tals popmusik i USA, och då liksom där det blomstrade. Men de gillar den här boy group, girl group, dans... aktiga performances. Så de har liksom byggt sin egna kultur med det i åtanke. Så det har blivit mycket dans, men också mycket alltså, sångkultur. Ja, för att när tittar man på alltså, koreanska musikgrupper, de är dansar alltid. Och så är de alltid en mindre armé människor. Det är så här, när det är mindre än 5 personer på scen så börjar jag tänka så här, det här är ju fel. Det stämmer inte. Vilka är den bästa liksom, gruppen då, dansmässigt? Och ni får droppa. Det kan skilja oss åt beroende på vem man frågar. Men personligen så gillar jag grupperna Enhypen och Seventeen. Seventeen Enhypen, ja. Jag gillar Seventeen och 80s och Stray Kids. Ja, du har helt rätt. Jag känner ju till de här som så här Blackpink och... BTS, Blackpink, sen stannar det för mig. Jag ska be om ursäkt, jag kom lite sent här. Jag fastnade... Cosplay-paraden hamnade i vägen, ska jag säga. Hejsan. Hej. Varför tror ni det har blivit så stort just nu för då? Alltså, för det känns som att jag har exploderat. Vi har till och med en kompis som är lite yngre än oss, men vi är ju 40-årsåldern, så går det dansa K-pop nu. Liksom. Yeah. Ja, alltså jag tycker att det är typ ett hål i industrin som behövdes fyllas. Okay. Och alla gillar stora performances och teater och kunna dansa och sjunga samtidigt. Det är liksom alltid ett. Och man blir väldigt populär på det väldigt snabbt, så jag tror att det är liksom... Men okej, är det det som skiljer det då, att det är mer också en performance än bara dans? Ja, precis. Det var det jag undrade över också. Vad skiljer just K-pop-dans från annan koreograferad dans ifrån? Till exempel västerländsk eller vad det kan vara. Finns det några utstickande detaljer som är specifika för just K-pop? Personligen skulle jag säga varför... Jag skulle inte säga att det är någon skillnad direkt, utan det är så att de som så här sjunger och dansar samtidigt, och när det väl kommer till konserter och så vidare, de verkligen så här
som sagt, kolla på publiken, prata med publiken och så vidare, så man känner sig liksom inkluderad och så vidare. Jag tror just det här med att dansen har ändå en typ en ganska stor påverkan när det väl kommer till just K-pop, för att de liksom alltid gör någonting hela tiden, utan det är inte bara sång. Nej, nej. Det känns som att de går i de här drillade skolorna där de får liksom verkligen lära sig att sjunga, dansa och göra allt på en och samma gång. Och när man har sett, även om hur mycket du har sett, men jag är ju hyfsat fan av BTS ändå. Skulle jag vilja säga. Ja, men jag har sett, jag har sett när de lockade mig på någon gala jag såg. För att de var jag har sett dem uppträda i just i amerikanska tv-program när de har varit på såna här talkshows och såna där saker. Det är ju avancerade produktioner med kameror och moves och rekvisita, och det är någon som går på en... Någon flyger ner på helikopter, höll jag på att säga. Ni inte har den budgeten som krävs. Inte riktigt. Men det är en del av det också, det här höga produktionsvärdet. Ja, verkligen. De ska göra liksom fan, alltså stort, liksom, det ska vara mäktigt allt. Alltså, liksom, något sätt. De vill liksom inte bara skapa en dans man ser på, utan de vill skapa ett performance, liksom någonting som eye-catching, någonting man vill se, det är roligt att kolla på, lekfullt, allt det också. Mm. Men det är nästan lite som man ska jämföra, inte att det är likt, men så här ballett, som också är lika mycket också ett skådespel som det är. Ja, precis. Det blir som en historia man berättar med hela. Har jag förstått det rätt då, liksom, ungefär som att det är någonstans där? Okej. Okay. Ja, sen beror det såklart på väldigt mycket på grupper, liksom, för man lägger energi på olika delar av det. Vissa fokuserar mycket mer på lekfulla, teateraktiga. Andra har fokuserat mycket mer på koreografi, liksom, får du se kraftigt ut eller får du se klint ut, alltså sånt liksom. Det finns alltid en grupp för alla. Mm. Kläderna känns också väldigt viktiga. Eller? Ja, ja, jag tror faktiskt att det gör det. De vissa har ju tema. Det finns ju exempelvis high school theme, som man kanske klär sig lite så här mer efter skolliknande. Sen kanske det finns vissa K-pop-grupper som har en storyline där som liksom häller på hela tiden. Då finns det vampire theme exempelvis. Sen så finns det även lite dark theme. Sen finns det cute theme. Så det har väldigt mycket med låt och tema, där kläderna även spelar roll för att kunna gå vidare i storyline. Hur stort är det idag då i Sverige? Alltså hur många olika liksom skolor finns det, bara om vi tar det i Stockholm till exempel? Kryllar av dem eller? Ja, det är väldigt mycket över hela Sverige skulle jag säga. Mycket i Göteborg, mycket i Stockholm och i Malmö. Det är nog så där. Men det växer och växer hela tiden just nu. Det har blommat upp verkligen mycket senaste tiden, alltså, om jag för mig för några år sedan bara. Det är inte alls lika känt. Och var börjar man om man vill börja? Alltså, om man vill komma in i United till exempel, hur gör man? Kanske inget för dig och mig, Jonas, känner jag. Så där. Det kan vi ta redan nu. Det var lite långsammare och roligare, det är mer jag tror jag. Nej, jag vet inte, 17. Om man skulle vara intresserad? Alltså, om man vill börja i existerande grupper, då kan man fråga grupperna, hej, söker ni en extra dansare? För det är ju ändå en performancegrupp. Vi uppträder mycket och vi har teman. Ja. Man brukar ni är ni, så att säga. Vi har våra sätt att göra grejer. Men om man skulle vilja, kan ni inspirera hur man skulle kunna... Ja, men om man är att man skulle vilja, vad kan man hitta likasinnade? Ni måste ju, eller känner ni varandra sedan tidigare, eller hur funkar det liksom? Oh, det är lite svårare att fråga. Ja, men jag menar, hur hittar jag en till person som sen kan ansluta sig till 4, 5, 6 till då? Eller hur många nu man vill vara i en grupp? Jag skulle rekommendera att gå på massa event. Mm. Det finns ju några event som poppar upp lite här och där. Och där så samlas ju en massa människor som har samma intresse inom K-pop och dans och så vidare. Och därifrån så är det ju ett enkelt tillfälle att liksom hitta andra som så här, har samma intresse. Därifrån kan ju man starta kontakter och så vidare. För det är där jag skulle säga att de flesta av oss har träffat varandra via event och K-pop dansskolor och så vidare. Och sen har ju vi liksom därifrån kunnat starta grupper, dansa för skojs skull och kunna delta i större tävlingar för att liksom ha kul och ta del av K-pop-kulturen och så vidare. Precis. Jag inser nu i efterhand att jag i princip frågade var, om jag skulle vilja bli medlem i BTS, hur gör jag då? Liksom? Det är bara att knacka på. Har ni plats för en till? Det är väl öppet. De ska väl in i lumpen nu? Ja, just de det. Är de gamla? Är det alla som går samtidigt? Ja, jag tror att alla. Ni bara försvinner väl in här nu. Jag antar att ni också är väldigt intresserade av K-pop-kultur generellt i övrigt. Alltså, tittar ni på dramer eller... Alltså, vad är era övriga koreanska saker som ni gillar, så att säga?
alltså kulturen tycker jag är ganska intressant liksom, för att det är ganska långt ifrån så som det är, man är van i här i Europa liksom, framförallt i Norden liksom. Så det är väldigt annorlunda kultur, vilket jag tycker lockar, eller det är liksom intressant för jag är inte van med det. Jag har läst till exempel koreanska också på, när jag inte dansar då, för jag tycker det är ett språk jag vill lära mig. Ja, ja. Mm. Så. Wow. Har du varit där? Har någon av er varit där? Jag har varit där. Du har varit där? Yes. Jag jobbade där. Ja. Det var jätteroligt. Alltså, men att bo där och vara där som turist är lite skillnad. Ja. Jag tyckte det var jätteroligt. Ja. Jättegod mat. Ja. Maten! Häftigt. Vi kanske... Skulle ni kunna dansa lite kanske? Går det utan musik eller? Ja. Går det att få musik i... Jo, absolut. Kan någon dra på något? Svettas där borta. Annars får ni bara köra lite. Ska vi köra teknikerna. Ja. Paradox. Om ni ställer det där någonstans borde det funka, tror jag. Men vilken del? Och kanske en kort bit, inte hela låten. Nej, vi kör. Någon minut bara. Stå där bara, det blir jättebra. Så hittar de någon kamera bara. Ja. Jag vet inte, Paradox. Kör mot den. Den är nog bredast bild. Här är musik. Okej, härifrån. Okej, så... Ditåt. Från den? Okej. 5, 6, 7. Alltså, det här är så häftigt. Och det här är utan musik. 3, 4, 1. Det kanske bara är dumt att jag håller på och vinnar här. Det var lite svårt utan musik. Ja, det var lite svårt att synka utan musik. Fantastiskt. Det såg väldigt bra ut. Ja. Men kommer ni från andra dansbakgrunder i början? Eller var det här ni började? Varierar lite. Vissa börjar med K-pop, vissa börjar i dansskolor och sen hamnar man in i K-pop via vänner. Men dans är alltid, ni har alltid haft en förkärlek för dans. Vad är målet då? Är det så här, bilda grupp och slå igenom? Sjunger ni också? Ja, men precis. Ja. Nej. Vi har bara vetat vad studios kan lösa idag sångmässigt. Jag tror inte ens att jag fixa min röst. Men ni nynnade med lite här. Ja. För nu, alla som dansar så där, de har ju såna här headsets just, tänker jag. När yeah. Samtidigt. Men vad är målet då? Ja. Ha kul bara nu, eller? Ja, ha kul. Det är en hobby mer än någonting annat. Vinna några tävlingar om man vill liksom kämpa. Det är som andra dansgrupper, bara att det är K-pop-musik. Ja. Och sen gå på event, det tycker vi är roligast. Ja. Träffa nya människor. Mm. Får interagera med andra. Även utvecklas som dansare. Ja. För vi lär oss väldigt mycket utifrån varandra. För vi har olika, som sagt, dansbakgrunder och dansstilar. Så att vi tar del av varandras feedback och så vidare och lär oss utav varandra helt enkelt. Ja. Mm. Har ni någonstans man kan se er och uppträda inom en snar framtid? Precis, pluggar jag själva här med skamlöst. Ja, om 2 timmar här ute på plats. Och sitter hemma och tittar då? Ja, och så, ja. Ja, en vecka eller en månad eller inte vet jag, nästa år. Vi lägger upp ganska ofta så covers på våra sociala medier, ja. På Instagram. Då dansar vi, dans, editar, filmar, lägger upp den. Ja. Och United har ett eget Instagram-konto? United har ett eget, ja. Ah, då hittar man det. Ja. Vad heter ni? United Official Swee. Official. Swee står för Sweden. Såklart, ja. Såklart. Ja, men toppen. Och här har ni en uppträdan om bara några timmar. Yes. Och vad har varit roligast hittills på mässan? Är det någon, alltså, finns det någon gäst eller någonting? Har ni testat? Var det här som var roligast, såklart? Ja, precis. Såklart! Eller var det någon rolig... Ja, men det finns väl ganska mycket, tycker jag, asiatiskt, både godis och dricka och mat och allt möjligt och sådär. Någonting som har fångat er specifikt? Jag gillar cosplay. Jag gillar också cosplay. Jag gillar att se alla människor. Ja, precis. Jag tycker det är jätteroligt. Det. Första gången i Comic-Con är ju det för mig, så det är jätteintressant att se alla andra här som klär ut sig. Ja, och sen även, man har känt doften och sett lite så här mat och godis som ser lite spännande ut. Så man har ju testat på lite granna. Och som sagt, så är det ju som att man även typ har sig, känner att man är lite hemma här för att man har liksom lite samma intresse utav andra saker. Så det är väldigt intressant och spännande. Har ni köpt något? Ja. För mycket saker eller? Yes. Faktiskt inte. Ja, lite och nej. Ja, men då ska ni få gå ut och njuta mer utav mässan och stort tack för att ni kom hit. Tack och för själva. Att ni dansade. Tack själva. Superbra. Tack själva. Tack. Tack.
United. United. Official Swee på Instagram. På Instagram. Och apropå Instagram så blir det en sån här trevlig radioövergång till att man kan följa Comic Con Nordics på Instagram. Där man ju kan tävla idag om massor med häftiga priser. Bland annat det här Doctor Strange, Eye of Agamotto-ögat och... Den här yxan där uppe. Massas, jag vet inte, den kan säkert panera upp lite i bild så man ser den. Precis. Det du ska göra är att gå in på Instagram-kontot. Alltså Comic Con Nordic och Comic Con Nordics. Nordics tror jag att det är, va? Precis, och följa det. Och sen så ska du helt enkelt titta på det senaste inlägget som är, eller ett av de senaste inläggen om inte annat. En blurrad bild av en skådespelare. Ja, det har vi redan avslöjat, det kan vi kanske avslöja det igen. Ja. Och så vill vi att du kommenterar din gissning vem du tror att den här skådisen är. Och gärna också om du har något favoritverk som skådisen har medverkat i, en film eller tv-serie eller vad det nu kan vara, så är du automatiskt med och tävlar om prispotten som då alltså innebär diverse saker härifrån. De här Funko Pop-sakerna till exempel, den här Ticket to Ride-brädspelet och Stormbreaker vi nämnde. Och så såklart också biljetter till nästa års Comic-Con Stockholm. Och det kommer säkert pimpas med lite autografer sen av nästa. Ja, precis. Smyger in en människa här. Exakt. Ja, alltså vi hade ju ytterligare ett avhopp tidigare idag i form av Gabriel de Burg som inte kunde komma. Istället så har vi årets, ja precis så här ska jag säga, i år Sverige vann Sverige World Cosplay Summit. Världsmästaren. Jag har en som mickas. Ja, en som mickas. Ja, ja, ja. Tidig, ja, men ja, men det är lugnt. Vi kör så länge den. Ja, verkligen, verkligen. Då ska kommer, vi kommer. Se. Då är du antingen, för det här är ju lite snabbt ihopplockat. Ja. Du är antingen Jumidum eller Birth by Sleep. Jag är Jumidun. Jumidun. Yes. Nu. Sebastian, du hade skrivit fel. Och då kommer Birth by Sleep här, eller hur? Ja! Välkomna! Tack! Vinnare utav alltså då World Cosplay Summit. Yes. Världens största cosplay-tävling. Ja. Som hållits i Nagoya, sa jag rätt där? Ja, yes. Sen 2003. Mm. Så det är en anrik tävling ändå. Stadigt vuxit med fler deltagande länder. 2019 så var det 40 länder, varav Sverige ett antar jag då. Ja, precis. Till att börja med, grattis till vinsten. Ja, tack. Hur känns det och vad, liksom, vad innebär det? Får man en pokal, får man en statuett eller bara äran? Men är det liksom lite slarvigt så här, är det VM för cosplay igen? Det är VM för cosplay, ja. Precis. Känns superkul. Jättekul. Första gången någonsin Sverige ens placerar. Så superroligt att... Men då vann vi på en gång då? Alltså, vi vann på en gång. Perfekt. Sjukt, ja. Och det är första gången som Norden vinner också. Så ja, att vi ja, men precis. Drog hem för både Sverige och Norden. Blågult. Så att det är superkul. Fick en fin pokal och diplom och... Jättefint. Det ser ut som det handskrivet lite oklart. Ett plakat på japanska som det står... Det står som helst på det. Exakt också. Den ser väl lite estetisk ut där. Jättefin. Ja, precis. Ja. Men hur funkar det där då, hur man hamnar där? För ni tävlade först här i Sverige då. Ja. Precis, 2019. Ja. Oj, det var innan pandemin. Exakt. Vi skulle ha tävlat 2020, men vi vet alla vad som händer 2020. Det är året vi helst vill glömma. Ja, exakt. Det finns inte. Nej. Exakt. Vår resa med VCS har ju varit en liten turbulent resa. Ja, jag förstår det. Jag förstår det. Ja. En väldigt kul resa, men en väldigt turbulent resa. Ja. Men kort och gott kvalade 2019. Pandemi hände och sen så i år nu har vi äntligen fått göra tävlingen. Yes. Och det ni är utklädda till idag, det var inte nödvändigtvis det ni tävlade och vann med. Det var det. Det var det här. Det var det här. Berätta. Här är vinsten. Alltså, jag är ju, det är min fru som är bättre på anime. Jag gissar att det är anime-träsket här. TV-spel. Final Fantasy, yes. Är det Final Fantasy. Final Fantasy, ja men det är hennes stora gebit också. Jag är helt borta där. Jag såg ett Keyblade, där stannade det. Ja, men det är samma företag. Så att ja, precis. Och det är ju, vad heter det? Kingdom Hearts heter ja. Det. Precis. Ja, men berätta vilka ni är och vad ni är utklädda som. Jag är utklädd till Noctis, då, Final Fantasy 15. Och jag känner jag igen, till och med. Och, ja. Prompto från Final Fantasy 15. Ja. Just det. Vilket är det? Ja, men det är väl typ det senaste. Förutom remake, om man inte räknar 7. Precis, precis. Ja, precis. Ja. Är ni stora Final Fantasy-fans själva? Ja. Gillar ni 15? Älskar 15. Gör det. Det är en liten vattendelare. Det är det värsta spelet som vi älskar. Ja, men exakt. Okay. Men vet ni vad? Det där är intressant. Det kan ju finnas sådana, om man gillar till exempel en serie så finns det här lilla svarta fåret. Ja.
man har ändå en förkärlek för det lite grann. Ja, men exakt. Ja. Vi var ju med och följde väldigt mycket utvecklingen och alla trailersarna och liksom hypen. Så att det blev ju, man blev väldigt förlåtande när spelet väl släpptes. Precis. Det ligger lite varmt om hjärtat, även fast det är... Det är lite har sådär, lite sina egna problem. Ett ansikte bara en mor kan älska. Typ. Ja, men det borde vi sätta på boxen. Ja, det, det här spelet... Tänk om vi hade fått vinna det. Vi måste såhär, liksom, älska det bara för att ingen annan gör det lite grann. Ja, exakt. Ja, spelet bara en mor kan älska. Ja, det hade varit magiskt. Toppen. Men hur går det till då när man tävlar? För att, som jag har förstått det, det är inte bara också... Alltså hur man då, att man ska vara lik karaktären, utan det är också lite utav ett skådespel på något vänster inblandat. Precis. Hur är bedömningen däremellan då? Det brukar vara 50-50. Ja. Så 50 hantverk, det du har skapat då, dräkten, och 50% är då framträdandet. Som vanligtvis är på en scen, vi var med i en videoversion av tävlingen istället. De skapades under pandemin för att de skulle fortsätta kunna hålla tävlingen vid liv. Hemma då spelade in det? Eller? Vi spelade in videon hemma. Okay. Och sen under själva tävlingen så var ju du fast i Sverige. Precis, för jag hade passproblem som just, resten du fastnade av Sverige i hade. Den. Precis, Jag lider, och vad tråkigt. Så jag stod innan går jag själv på scenen. Så jag satt på Zoom hemma och du körde eventet innan går jag. Det finns väldigt fina vinstbilder dock med mig som står och gråter på scenen och en jättestor bild på dig på i bakgrunden som ser ut så här. Ja, exakt, på Zoom. För det var ju lite delay mellan oss också, så du fick ju höra vinst. Och du hade kattöron för det var någon filter på. Nej, jag ska inte. I wish. Okej, okay. Vilken annorlunda variant det blev då. Men hur funkar det när man ställer upp en sån här grej? Är det förbestämt om man klär ut sig till? Eller kan du komma till en sån här tävling och se... Där är ta med fasen en annan Noctis, din jäkel liksom. Alltså, så det blir något sånt. Det vet man ju inte. Det vet man inte. Men det ni har tävlat som här i Sverige, måste ni också ställa upp som det på plats? Nej. Ni har rätt Nej. Att byta däremellan alltså? Okay. Det är rekommenderat oftast, för oftast är det ju inte jättelång tid på dig. Vi hade ju jättemycket tid på oss. Precis. Så att vi gjorde nya dräkter faktiskt. Men hur nog, ni gjorde det? Okej. Okay. Mm. Så ni tävlade inte som... Det är inte dräkten som vinner, då är det ju cosplayern som vinner. Det är ju väldigt okej. Okay. Så 2019 så gjorde vi Kaino och Emil från Near Replicant, också Square Enix just det, spel. Ja. Och sen så någonstans där i mitten så kom vi fram till att nej, alltså vi känner nog inte för att göra de här längre till tävlingen och vi har mycket bra idéer med de här två och det är lite så här lite milestone i vår vänskap på något vis med spelet betyder väldigt mycket för oss, så det var väldigt kul att få göra det. Och när vi också visste att vi skulle behöva ställa upp med videoform, så vi har väldigt mycket mer tillgång till saker som passade Final Fantasy 15 än ner. Precis. Så vi bytte ju lite tack vare det också. Precis. Hur noga... Det kändes som allting fullt på plats när vi valde de här istället. Hur noga är de då i de här bedömningarna? Om vi pratar framförallt om själva liksom då kostymen nu. Alltså hur är det, kollar de varenda liten så här söm? Ja. De vet, alltså det är så. Det är så här, nej, den här knappen är inte riktigt i rätt. Det är så. Jag sitter här, jag vet inte om de detalj... syns, skorna. Ja, de är bara skorna, alltså båda skorna. Jag tycker det är liksom, är det moddade Dr. Martins där borta eller hur funkar det liksom? Nej, de här köpte jag från Kina och har grejat runt med en hel massa. Ja, jag förstår det. Grejat runt med också. Det här är också bara gamla kängor från second hand. Det här är leggings från second hand som jag bara limmat fast. Precis, för det är inte en smocka liksom. Nej. Det är för bara en strumpa liksom. Ja, exakt. Ja, är det så han har? Ja, det är så här det ska vara. En blank och en matt. Ja. Exakt. Så det, hade det kommit en Noctis med två likadana, då hade de bara så här, då är det avdrag, minus... Ja, men exakt. Sen så är det självklart... Sense of detail, liksom. Ja, så att sen är det också mycket man orkar. Vi gjorde våra egna knappar också. Ja, precis. Så knapparna var väldigt satsiga. Hur många timmar har ni lagt ungefär? Vet ni det? Vill man ens veta det, kanske? Nej. Vi började ju jobba på dem 2016 när spelet släpptes, så att säga. Så att, Sen släpptes spelet, och då var det inte lika viktigt att göra klartecknarna. Men det var ju väldigt passion project, så vi vill ju jobba jättemycket på dem. Men det är väl det för de flesta, tänker, för ni gissar att ni har liksom annat som ni gör vid sidan om, ett jobb eller man studerar eller någonting. Så det här är ju det ni lägger egentligen all er fritid på. Ja. Jag gissar att det är peruker. Ja. Men hur mycket hårspray, eller vad är det som skapar stunsen, om vi börjar där? Det är förvånansvärt lite hårspray. Eftersom att det är plast så kan du forma det med värme. Okej. Sen lite hårspray för att stå emot vind. Det är inte så gamla punkarna som körde sockervatten.
De hade ju riktigt hår också. Det var inte på plast, men då hade man tvungen att riktigt hår också. Och ni har linser båda två antagligen. Sådär blå ögon, vet du, 17 alltså. Men det är coolt. Är det jobbigt att ha dem i, eller hur funkar det? Jag har aldrig haft linser själv. Ja, du har ju jobbigt. För mig, de kommer inte i min styrka. Aha, och du har allt går runt och är lite... Allt är lite suddigt. Allt är ett lite beautyfilter. Lite mysigt. Lite romantiskt beautyfilter. Ja. Lite smudge. Ja, men häftigt. Exakt, men du kan i alla fall se. Ja, jag är ögonen för oss båda. Ja. Hit ska vi. Ja. Ni är uppdelade och en är på Zoom och en är i Japan. Liksom. Hur gick det där då? Det är ju skittråkigt. Vi var ju det enda landet som var så också. För att alla andra länder hade antingen att båda var på plats eller båda var hemma. Det gick ju okej. Du var ju världens bästa cheerleader ever. Ja, jag valde ju att streama på min Twitch under hela... alla dagar som du var i cosplay var jag också i cosplay. Satt på min egen Twitch. Wow. Så jag tittade på alla eventen som streamades på VCS Twitch, på min egen Twitch. Och var med i min chatt och försökte få folk att liksom tagga och komma och titta online. Vi visste ju heller inte om vi skulle få se varandra på skärmen. Vi var väldigt nervösa över att du skulle gå på scenen och jag inte skulle vara där, eller jag skulle vara på scenen och du inte var där. Ja, vi hade ingen information. Vi var båda jätteglada när vi typ fick se varandra på skärmen. Exakt. Gud vad häftigt. Och hur gick det till när ni sen sågs IRL? För första gången efter vinsten, så att säga. Eller? Det var ju våra kompisar gjorde en överraskningsfest. Ja, fint. Vi har ju en liten så här, vi ses familj här i Sverige. Så de drog ihop i hemlighet en liten överraskningsfest för oss. Men ni inte visste att ni skulle få ses? Nej. Jag hade ingen aning. Jag hade ingen aning heller. Jag blev jätteförvirrad, för vi bor i olika städer också. Så att jag visste inte ens att du var i Stockholm. Jag trodde att jag skulle äta middag med mina kompisar bara. Och sen så var alla där. Ja, jag hade glitterkanoner. Min sambo sa att hon hade vunnit en tävling via sitt jobb för att gå på ett spa. Så vi åkte till ett hotell som låg liksom nära där festen var. Så att, man lurade jag trodde att vi skulle gå på spa. Vi gick på spa. Ja, ni gjorde det också. Men det här blev en liten bonus. Utvilad till överraskningsfest. Ja, vad kärt och fint. Ja, vad häftigt. Vad gör ni nu då? Kommer ni fortsätta tävla eller är ni liksom klara nu? Nu har ni en... Alltså vi fortsätter ju hålla på och pyssla och greja. Jag ska vara med i cosplay SM. Det är lite bakvänt att vara VM först och sen SM. Ja, precis. Det känns lite futtigt. Borde du ta hem det här? Det borde ju vara en liksom, walk in the park. Vi får se. Men, så jag ska vara med i SM i alla fall. Så jag har sett väldigt mycket som är väldigt, väldigt fint. Sen ska vi, vi ska även åka till Japan nu till sommaren igen. Right. För en av delarna när du vinner är att du åker med till nästa år och är domare för det kommande året. Får du åka dit nu också. Precis, nu får jag komma igen. Äntligen. Så vi får äntligen åka dit tillsammans. Precis. Som det ska vara. För det ska bli jättekul. Hur funkar det? Tävlar man alltid 2-2 eller är det en... I den tävlingen. Det är en dubbel, så att säga. Ja, okej. Okay. Och hur, har vi ens varit inne på det? Hur träffades ni och började cosplaya tillsammans, om man säger så? Det känns som att det är någonting, ett hobby som har växt explosionsartat. Ja, verkligen. Alltså, det är mycket tack vare sociala medier. Ja. Det är lite hur vi fick kontakt först. Mm. Vi hittade varandra på Instagram. Exakt. Först. Och började liksom, för vi gillar ju samma spel. Och liksom så här, åh, du är så bra som den här karaktären. Och du är så bra som den här karaktären. Exakt. Och sen så sågs vi. Sen så råkade du stå framför mig på öppningsceremonin på Närcon för många år sedan. Var det en slump då, eller? Ja. Jag tittade på den här långa personen och bara... Där är den där från Instagram. Ja. Och sen så knackade du på axeln och... Sen hängde vi hela eventet typ. Ja, och the rest is history. Och nu är ni världsmästare. Ja, alltså, smaka på inte, den. Nej, jag är inte världsbäst i någonting. Jag känner folk som är VM-mästare i barbershop faktiskt. Oj! Flerfaldig sådan dessutom. Wow. Men jag tror aldrig jag kommer bli bäst i världen på någonting. Så bara det tycker jag är jätteimponerande. Era dräkter är ju fantastiska. Aj, liksom, tack så mycket. Och bara en sån sak. Och hur känns mässan? Vad har varit kul? Vad har varit roligast? Är det många som stoppar er? Hur många selfies får ni ta med folk? Det är snarare mer viskningar och pekningar. Ja, precis. Kolla på dem där typ. Vet folk om i liksom gemene kretsar i cosplayvärlden att ni är... Jag tror typ inte det. Alltså jag vet inte. Vilka ni är liksom. Jag tror att folk, alltså de som cosplayar vet nog. Mm. Men jag tror, alltså det är inte som att folket
vet vilka vi är. Det har inte den folklighetsspridningen ännu. Utan nej, de som håller på med cosplay, de vet såklart. Ja. Men det var de jag tänkte på. Alltså, ah. De som vet, de vet att det är ni som är regerande världsmästare, så att säga. Får ni skriva autografer? Nej, autografer skriver man inte. Inte att skriva en autograf. Du blev intervjuad av din lokal. Ja, just det, just det, just det. Närkes Allahanda. Närkes Allahanda. Ja, men... ringde mig direkt efter. Ja, men toppen. Nej, men lokalpress är fantastiskt. Känns som att folk stoppar folk och tar selfies med dem. Jag stoppade en Jinx här ute från League of Legends. Vi såg henne. Ja, så häftig. Men håller Sverige hög nivå generellt i vi gör det? Ja. Ja, det känns som det också. Ja, Sverige är också ovanligt mycket fokus på just framträdandet. Så att många andra länder har fokuserat mer på bara hantverket. Ja. Så att, men just Sverige är väldigt duktiga på scenframträdande, vilket är superkul. Är det där vi vinner, så att säga? Ja, det alltså, brukar ofta vara det. Ja, men vad bra. Vi har inte de snyggaste kostymerna. Och liksom kan leverera. Ja, precis. Alla andra bara står där. Och... precis. Plus sense of detail här med en blank och en matt. Ja. Men stort tack, och nu vill inte jag verka oartig, men det är återigen bara för att vi hade det så himla kort inpå. Men superkul att du kom förbi. Ja. Och Birth by Sleep. Yes. Tack snälla för att ni kom hit och grattis. Tack, sen en gång. Ja. Tack själva, kul att vara här. Ja, men självklart. Tack. Lycka till. Ja, men detsamma. Ja, det är kul. Detsamma. Vi stänger in nästa på en gång. Ja, med det så säger vi välkommen till nästa gäst. Ja, hej. Hej. Du ska få en liten ingressintroduktion här. Så vill du få liksom, kan du bekräfta eller förneka precis, det som kommer nu? Ja, precis. Om det här stämmer. Okay. På din YouTube-kanal så gör du videos där du äter allt på olika menyer, spelar olika spel eller gör videos med vänner eller flickvännen med fokus på att sprida glädje och få alla att känna sig glada och sedda. Jo, men jag tycker det är en ganska bra summering av vad jag gör. Precis, och utöver kanalen så har du även ett Instagram-konto som heter Beatrice_00. Och så podden Mikrofonkåt också med Tone och Bea. Beas liv som det kallas i vardagligt tal. Välkommen till Hero Studio. Tack så mycket. Hur har mässan varit hittills? Helt otrolig. Jag har inte hunnit se så mycket än. Det har varit fullt upp med annat, eller? Ja. Har du gjort? Jag har bara haft en meet och sen har jag käkat lunch. Ja, vad blev det? Till lunch. Till lunch. Det blev köttbullar och... Jag stod och valde mellan den och det vart fiske med remouladsås för oss båda. Ja, precis. Vad blev det för dig då? Fisken. Ja, det blev fisken. Det var Jonas som lurade in mig i fiskträsket. Men jag var lite sugen på köttbullarna. Ja, de var jättegoda. Ja, men, och mat verkar vara en grej du gör också när du liksom youtubar. Ja, det har blivit så. Men det är en mukbang-variant nästan, eller? Är det... Snarare är att jag har ett koncept där jag rankar hela menyer. Så jag har ätit liksom, ja, men typ allt på McDonald's-meny och så rankar i olika kategorier för att hitta det bästa på menyn. Vad är bäst på McDonald's-meny, enligt dig? Oj, vad var det som vann? Oj, jag kommer inte ihåg. Jag tror cheeseburgaren hamnade väldigt bra. Ja, men den är svårslagen. Dubbel de har ju bytt smak nu på... Big Mac'en. Ja, men det är ingen skillnad. Den är okej. Den är som vanligt. Har du smakat den nya? Ja, den nya. Det var... Skulle du ge mig ett blindtest, då vet du 17 om jag hade kunnat skilja dem åt. Alltså. Nej, det är samma som när Cola bara, nu har vi bytt smak. Ja, nej, det har ni inte. Ingen aning. Ja, verkligen. Jag gjorde så här att när jag, som inte hade så bra koll på dig, jag började sätta mig och titta igenom din YouTube-kanal. Och det första jag gjorde det var att jag scrollade till botten. Och tittade på din första video. Så pass. Kan vi prata lite om den? Det kan vi göra. Kommer du ihåg den? Första videon? Jag vet inte, den är lite oklar. Är det... Du uppmanar tittarna, din vlogg typ, man ska välja din bakgrund. Och så får man se att du går runt på lite olika ställen i ditt rum. Men jag måste säga att du har ju redan där, det finns ju en komisk timing tror jag. Vad sa du? En komisk timing. Jag vet inte om det, ja, som inte det, jag tyckte att det var väldigt väldigt roligt i alla fall för att det var så naturligt och så här det här var inget konstigt. Nej. Och du hade typ någonting att säga. Det var ganska roligt redigerat också. Tyckte jag. Tack. Ja, men du kommer inte för jag vet att också du säger i videon typ det var det första du säger. Den är typ 8-9 minuter lång och så bara jag kommer nog ångra att jag lägger upp den här videon och sen kör du bara på. Hur började det med den videon? Ja, vad gick genom huvudet när du ville börja YouTubea? Ja, jag har ju hållit på med YouTube sedan 2012. Och jag har 10-årsjubileum i år. Det är det ju. Ja, gud vad roligt. Och jag har jobbat med YouTube men sedan 2014 skulle jag säga. Och det som fick mig att börja, det var att jag, dels har jag alltid älskat att showa, jag har alltid varit den i familjen som säger mamma filmar när jag dansar här eller allt möjligt sånt. Och sen så
så fort min pappa fick sin första mobil med en kamera, då började jag ta den och filma massa små videos när jag lagade mat eller visade vad jag hade shoppat och sånt. Och det här alltså, nu är minnet fullt igen, Bea. Ja, alltså, verkligen. Jag känner igen den där. Och sen så, och det gjorde ett tag. Och sen så började YouTube växa och jag insåg att så här, jag är inte ensam som pratar med kameror, utan det är ju faktiskt folk som gör det här på internet. Så då började jag bara lägga ut det som jag liksom redan filmade. Och så började det där och så tog det fart. Har du kvar Ingeborg? Det har jag. Nu har jag missat här. Det är hennes sköldpadda. Förlåt? Det är hennes sköldpadda. Sköldpadda? Ja. Ingeborg. Vilket fint namn på sköldpadda. Tack. Hon är en indisk stjärnsköldpadda. Ja. Är det också sån här som lever jättelänge? Och lite oklart hur gammal hon är också, eller? Ja, förmodligen mer än 10 år i alla fall. Ja, det här var 2002. Hon är en sån som kan leva till 100. Det är så kan verkligen leva över mig. Vi får se. Vilken grej. Men så det var så det började, så att säga. Du snodde pappas mobilkamera och började liksom, och det bara föll sig naturligt. Eller vad hade du sett någon annan göra det här som inspirerade, eller vad var grejen liksom? Ja, det var under tiden YouTube var väldigt nytt för det här laget. Så att det var precis när vloggare började dyka upp. Det fanns inte ens riktigt ett begrepp för vad de här personerna gjorde. Det var så tidigt in på det här att då sa man bara folk som filmar sig själva och pratar med en kamera. Ja. Det fanns liksom ingen begrepp. Men jag såg, det var William Spets, såg jag. Just det, han var tidig. Var det Clara Hendry ganska han tidigt? Vad sa du? Clara Hendry, var hon tidig på det här också? Eller kom hon senare? Ja, han var innan. Aha. Honom såg jag. Okay. Och det var, det var i den eran William Spets, Gina Diravi, de första i Sverige. Det var då jag bara, fler gör det. Mm. Då kanske jag också kan. När började du gå upp för att du faktiskt här kunde leva på det här? Ja, jag var ju ung. Jag var ju 12 när jag började. Ja. Och jag, alltså det är ju inte helt enkelt, tänker jag, med så här, du vet, att man ska tjäna pengar som 12-åring. Det blir lite konstigt, det finns lite regler och sådär. Verkligen. Jag tänkte nog inte så mycket alls. Jag tror det kommit mycket mer på senare dagar. Redan när jag liksom har haft så mycket följare att jag har lite insett att så här, oj, det här är ju, vad sjukt det här egentligen är. Allt skedde ju väldigt fort när det väl kom igång, att följarna började växa och allt det hände, så att det var, jag tror inte jag hann tänka så mycket. Jag bara gjorde det för att jag tyckte det var kul. Och så allt som hände, hände bara. Har dina föräldrar stöttat dig genom hela det här? För jag kan tänka att ibland så är det lite så här, svårt kanske i det skiftet där att så här, förstå vad det här egentligen var. Och bara så här, ska du inte bara skaffa ett riktigt jobb? Eller vad? Kanske inte när man är 12. Så nej, men jag tänker du senare när du blev liksom 18. Eller var du redan tillräckligt så stor då när du blev 18? Så att det liksom, det var... Ja, du kunde lika gärna göra det här. Ja, det var det. Och vad gäller att jag nu liksom i vuxen ålder kunnat fortsätta jobba med det, har de alltid stöttat mig och trott på det. Och de har faktiskt, alltså de har varit med sedan starten. Det är ju såklart, det har ju varit mycket att navigera med. Jag är en av de första som ens, alltså jag har ju växt upp till att det här blev ett jobb. För när jag började, det var inte ett jobb att jobba med sociala medier. Nej. Eller vara en influencer som vi idag har begrepp för. Men de har stöttat mig. Det har ju självklart varit lite, jag tror det har varit mycket för dem att ta in också. Det är så här, vad är allt det här? Siffror på internet, det är så svårt att greppa. Ja, verkligen. Men du har ju också i och för sig varnat lite grann om att man inte ska ge sig in i det här som karriär. För det finns en baksida utav det också. Finns det någonting du vill säga om det? Ja, absolut. Jag tror att... Jag har ju gjort det här sen jag var så ung. Och det blev ju, som jag sa till er, att det blev ju ett jobb för mig väldigt tidigt i en ålder när jag insåg ju inte ens att det jag tyckte var kul också blev ett jobb och vad det kan innebära. Helt enkelt när din hobby också blir ditt arbete. Det blir någonting helt annat. Arbetet, allt gick ihop för mig till slut. Att det fanns liksom inte en minut på dagar när jag tog det ledigt, utan allt var bara jobb helt plötsligt. Och helger var jobb och loven var jobb. Så att när jag var 17 gick jag faktiskt in i väggen. Mm. För att jag blev överarbetad. Mm. Och det är ju verkligen, tror jag, baksidan med det här. Det är ju kul och man får ju vara kreativ, men jag tror man glömmer lätt när saker är roligt att det fortfarande är ett jobb och man fortfarande tröttas ut och måste också göra andra saker. Som men, man inte, Men känner du att du har hittat den balansen nu, att liksom kunna
Ja, men ta pauser. Tar du semester till exempel? Och... Det gör jag. Ja, vad bra. Vad var du senast på din senaste semester? Oj, vart blev jag? Eller... Spanien i somras. Ja, vad trevligt. Yes, nej, men att det... du har hittat balansen där. Liksom. Ja, det är ju, det har ju varit supersvårt. Och jag menar, det här är ju sånt... En utmattning tänkte jag när jag var 17. Så här, ja, jag får vila någon månad så kör jag på igen. Men man inser ju inte att det här kommer ju vara med mig hela livet. Det är ju sånt som... Jag är ju inte lika stresstålig. Jag måste ju liksom... Man får lära sig navigera på ett annat sätt och hitta ett nytt sätt att arbeta, ett helt nytt sätt att tänka också, för det är ju så mycket, ja men, så mycket som man värderar. Man värderar ju bara sig själv i sitt jobb och sina prestationer. Mm. Så det är ju såklart att det är mycket att ta sig igenom och lära sig att göra om. Men jag har absolut, skulle jag säga, liksom verkligen kämpat med det. Idag jobbar jag inte hem, jag jobbar liksom inte från mitt sovrum längre. Jag ser inte mitt jobb hela tiden, utan jag har ett kontor som jag kan lämna, och jag ser alltid till att ta helger som man ska. Ja, vi har pratat med rätt många kreatörer här över 2 dagar nu. Det är väldigt många som har jobbat väldigt mycket just att komma tillbaka till det. Att man så här, idag har jag ett kontor som jag går till. Så att det blir en tydlig, här arbetar jag, här är jag ledig. Det är nog ganska viktigt. Och jag tror man måste faktiskt, för att även fast man vet, alltså, om man har det hemma. Så här, ja. Exakt, man måste bara kunna få lämna det fysiskt och se det. Hej då! Ja, men vad fint att du delar med dig, vilket jag antar att du också har gjort i andra forum och sådär. Och jag kan tänka mig att det också kan vara jättebetydelsefullt för andra unga människor att få se. För du pratar ju ändå om viss press och liksom det här med att man ska ha en bra mental hälsa och sådär. Hur mycket får du höra från folk att det stöttar dem, att du kanske... Liksom dela med dig. Gått igenom någonting tufft. Ja, men precis. Ja, nej, men det får jag höra mycket, och det är ju därför jag gör sociala medier nu i vuxen ålder. För nu har jag ju varit så här, gud, för när jag var ung då gjorde jag det bara av ren kreativitet. Men nu har jag varit så här, vad vill jag bidra med om jag nu har den här plattformen? Mm. Jag vill ju liksom kunna, ja, men skapa positiv förändring i världen kanske. Så att jag försöker ju på mina kanaler bara... Ja, men jag försöker göra dem till ett safe space, dit man kan komma och lite glömma allting jobbigt. Och internet har ju många liksom baksidor också, kan ju vara väldigt jobbigt. Så jag vill bara att mina kanaler ska sprida liksom lite glädje och lugn, så man kan få liksom blocka bort det jobbiga i livet. Mm. För det har vi ju alla. Hit är alla välkomna som vill liksom sprida glädje och kärlek och positiv energi. Ja, ja, men det är ju superbra. Jag har på med det här alltså egentligen hela ditt liv då egentligen. Kan du se dig själv göra någonting annat om du någon dag så vaknar upp och bara, nej, nu är jag trött på det här. Nu gör jag det här istället. Jag tror att jag är en väldigt kreativitetsdriven människa. Så om jag skulle känna att nej, men jag får inte ut något av det här längre, då tror jag skulle kunna byta. Men jag ser ju att det här är så himla, det är så brett. Jag vaknar upp varje, alltså jag har ju alltid något nytt jag kan göra en video av. Alltid något nytt jag vill testa eller nya koncept jag vill liksom prova eller vad som helst. Det känns som att det finns så mycket jag har möjlighet att göra nu tack vare att jag liksom har den här möjligheten, den här plattformen och alla fina personer som tittar. Så jag känner att jag har möjlighet att vara väldigt mycket, så att... Du känner aldrig det jobbigt då så här, vad ska jag göra idag? Utan det är aldrig jobbigt att hitta på så här, vad ska jag göra för video idag? Utan du har inte det problemet. Jo, det är det. Det finns det, ja. Såklart, ibland, man har ju vissa veckor där man bara sprudlar kreativitet och andra veckor är så här, gud, det är inget kommer. Vad ska jag göra? Ja. Men det får man ju ta, det är ju en del av det också, att så här, man måste också minnas att man inte måste liksom, varje dag måste inte vara den dag du kommer på din bästa idé, utan det är också många dagar som är så här, jaha, alltså det som känns lite... Ja, men det är så här, bra är bra nog på något vänster, det behöver inte vara liksom 5+ varenda gång. Vad sa du? Det behöver inte vara 5+ varenda gång, så att säga. Nej, och det är okej, snälla någon. Vi alla är ju inte vårt bästa jag och presterar på bästa sätt varje dag. Nej, jag tänker om man följer dig också som stadig tittare till exempel, då är det väl det som är grejen. Man följer dig som person och då vet man om att en person är inte här uppe hela tiden, utan då följer man dig både högt och lågt och toppar och dalar och liksom i energiskt innehåll och kanske bara, ja men idag så blir det rätt lugnt liksom. Ja, och det kanske är det man uppskattar då som tittare. Ja, ja, men jag tror också det, att jag tror det är uppfriskande att liksom se alla sidor av en människa, för vi alla är ju liksom inte bara glada och superpeppade hela tiden, så jag tror det är viktigt.
att ge den bilden av att ingens liv är ju perfekt. Nej, men nu känns du som en väldigt positiv person generellt, kan jag tycka, bara av det vi ser här idag. Men sen har du ju, alltså podd är ju också ett annat liksom område som du har. Hur länge har podden funnits som du gör tillsammans med Tony Sekelius? Vi startade podden i början av året. Så den är väldigt färsk. Så snart har vi poddat ett år. Ah, okay. Hur många avsnitt blir det då ungefär? Gud, jag tror vi är snart uppe i 40 avsnitt. 40. Det är nästan ett i veckan då, ja. I alla fall. Ja. Ja, men något sånt. Och ni känner varandra sedan tidigare? Ja, vi har känt varandra sedan, vad är det, 2015 kanske? Så yes. Och så hittar ni bara, vi ska göra podd ihop. Ja, det började med att vi har delat kontor, för vi båda liksom kände att vi ville komma bort från hemmet. Igen det här att man ska ha en arbetsplats. Ja, verkligen. Och så, ja. Och så vi satt bara och pratade och liksom hade kul på kontoret som man har med sina kollegor. Liksom satt och fnissa och skämta. Och sen så en annan som då satt på vårt kontor också var bara så här, gud, jag skulle kunna lyssna på er i timmar på ert babbel. Alltså det tar ju aldrig slut. Och då var vi så här, för vi hade fått en del kommentarer om också att folk tycker att det är kul att se oss i videos och se vår jargong. För ni hade gjort lite så här gästspel med varandra. Och... Ja, precis. Vi har synts på varandras kanaler fram och tillbaka eftersom vi, ja, vi gör ju samma sak och vi har ju liksom... Och ni klickar gjort... liksom. Ja, men precis. Så vi bara tänkte att så här, ska vi testa starta en podd? Ja, och så gjorde vi det. Och den handlar också bara om... Vad vill du snacka om idag? Vi tar från luften eller... Jo. Eller har ni möte, veckomöten och planerar? Eller? Vi har faktiskt det. Ja, ni gör det, ja. Är det de spelar in och släpper som podd? Ja, just det, precis. Ja, nej, men vi brukar... Det är väldigt mycket babbel i podden. Jag tycker det är väldigt härligt att bara höra två människor bara vara lite filterfria. Mm. Men vi brukar ha ett tema i varje avsnitt som vi försöker förhålla oss till. Men det brukar... fladdra vidare, men jag tycker också det är lite charmen. Och podden är samma skulle jag säga som mina andra kanaler. Att, jag vet, det är ett format som ska kännas väldigt lättsamt och kul. Och dit folk verkligen kan komma och stänga av omvärlden. Och det är den feedbacken vi har fått också. Att folk verkligen är så här, jag lyssnar på den här podden och mår bättre. Eller känner mig mindre stressad. Eller känner att gud, livet är inte så allvarligt egentligen. Det spelar inte så stor roll. Och det är ju jättehärligt. Känns det som att du har koll på formatet så pass att man skulle kunna fråga sig, vad tror du skulle bli nästa stora trend på YouTube? Om, ja, men vad kan vi ha för olika saker? Man testar mat till exempel, eller man, ja, vi hade andra kreatörer här med pranks och sådana läbbiga saker. Jag tycker det, ja, men det går ju alltid, det går ju lite, ja. Så här cykler. Det var så här, jag menar, äta mat har ju varit en grej. Det har varit reaktionsvideorna, är vi väl inne i något tidsvarv nu. Innan det var det så här, unboxing var en stor grej som bara försvann, tror jag. Men vad tror du? Vad är nästa grej? Oj, på ett sätt så tror jag att det inte längre finns på samma sätt att det är någonting som är supertrendigt på hela plattformen, utan jag upplever att det nu senaste åren liksom verkligen har blivit att det finns det och det och det, och folk som har det intresset söker sig dit, medan folk som har annat intresse, att det känns som att det finns snarare tydliga koncept, att liksom, det inte finns en trend för hela plattformen längre, eller liksom ett sätt att göra videos, utan... Ja, vad spännande. Sen är vi ju på Comic-Con, så jag tänker, hur nördig är du själv? Ja, jag vet inte. Det beror väl helt på vad man riktar in sig vad på. Man definierar nördig är möjligt, alltså laga mat eller sådana saker. Men om vi håller oss till den här typen av saker, film, populärkultur, spel, cosplay, ja, inte vet jag, Star Wars, Marvel... Är du inne någonting i den svängen eller? Lite grann. Lite grann. Jag är inte så mycket i den, eller i alla fall inte som jag tror att folk vet, men jag absolut hänger ju med lite grann och ja, kollar på lite nördiga serier. Nördiga serier, ja precis. Vad är så bästa klart. Serien du följer? Oj, bästa? Ja. Vad är din så här, guilty pleasure, när du är ledig? Och det behöver inte vara... Nej. Sci-fi eller fantasy? Nej, liksom. Men absolut den som jag alltid söker mig, eller liksom alltid kommer tillbaka till, det är RuPaul's Drag Race. Ja. Det tycker jag är närbesläktat med väldigt, liksom, den här kulturen. Det är väldigt queert i alla fall. Ja, och ja, men också just cosplay-elementet nästan lite grann. Eller liksom utklädnad grej. Ja, drag-grejen. Ja, absolut. Var inte de här rätt nyligen? Eller skulle de hit och köra live? Eller vi får fråga, vi har ju en poddkollega Tove som är väldigt inne på...
RuPaul. Och när de, alltså jag vet inte om RuPaul själv har varit här, men deltagare har väl varit i Stockholm och showat, tror jag. Så den följer du, och det är väl flera säsonger som har varit nu? Det är väl riktigt långkörare, ja. Det, de är igång på 14:e säsongen i USA, 4:e säsongen i UK. Alltså, det har skett en Frankrike-säsong, ett Spanien-säsonger, Holland-säsong, Australien-säsong. Det kommer ju plocka upp en svensk här snart också. Någon kommer ju plocka upp det här. Det får vi väl hoppas. Det görs ju faktiskt en säsong nu. Görs det? Det har de ju gått ut med. Så det kommer en Sverige-säsong. Ja, vilka är det som gör den? Vad sa du? Vilka är det som gör den? Vet du det? Kom inte ihåg. Där skulle vi kunna googla. Jag hade ingen aning om det. Ja, vad roligt. De har kollat, det är väldigt nytt släppt allt det här, så att den har inte kommit ut än. Nej, men den är man ju jättetaggad på. Jag förstår det. Men så då har du hunnit med en meat och en köttbulletallrik med potatismos och brunsås. vad händer sen? Vad händer härnäst på mässan? Vad ska du hitta på? Ja, jag tänkte faktiskt be mig runt lite och kika. Men sen har jag en meat snart igen. Men jag hoppas att jag hinner kika runt lite, för det är så mycket jag vill ta del av. Såklart. Finns det något vi kan tipsa om? Det är mycket socker i omlopp, skulle jag säga. Alltså, det är sockervadd och det är sockerkanderade äpplen. Men det är fint. Det här artist är väldigt. Det luktar väldigt gott på många ställen, skulle jag säga. Verkligen. Och då vill jag ju ta reda på vad det här är som luktar så gott. Så pröva allt på menyn, ska jag inte rekommendera i de här remmar. Det är ju väldigt mycket. Det blir för mycket. Det blir sockerchock där. Men jag har hittat några favoriter som jag kan rekommendera sen. Okej, men härligt. Men Beatrice, tack så jättemycket för att du kom hit. Tack så och lycka till med framtiden. Ja, och en fortsatt trevlig mässa. Ja, men tack. Detsamma. Vi är strax tillbaka. We didn't mean to unleash the greatest evil the world has ever known, but we're gonna fix it. I don't pull that off. Figure it out over a drink? Probably best. You need cooler. We're gonna need strength. I'm gonna save you. Courage. Back to school. Magic. And you. Let's go. Comes beauty. New TCL TV with fourth generation mini LED. TCL. Beställ nu. Vad är det bästa med Comic-Con? Åh, Comic-Con. Det är som att komma till sin nördfamilj, känner jag. Det är som att vara hemma. Jag vet inte. Det är så härligt. Det är ju någon gemenskap här som jag tror så här få andra stora evenemang kan fånga. Det är ju någon kärlek liksom till någonting gemensamt. Och alla har ju någonting gemensamt här. Och det är väldigt fint. Det bästa med Comic-Con är ju att det finns ingen annan plats där du som nörd känner dig så hemma och där du kan hitta alla andra som är som dig. Det är ju såklart att få träffa alla människor. Att få liksom vara i det här vimlet. Det bästa med Comic-Con är att man får träffa mycket nytt folk. Det är kul att träffa andra nördar. Sen vad det är, de är nörd i var inte liksom så viktigt. Jag bara älskar Comic-Con för det är så himla kul här. Alltså, det spelar ingen roll, man kan bara gå omkring i flera timmar. Det bästa med att vara på Comic-Con är den härliga känslan
man går runt här och man känner igen folk och man hejar på varandra. Och till och med sådana som man inte känner kan man ju liksom heja på ändå. Det är jättemysigt. Det bästa med att vara på Comic-Con är att träffa folk igen och se alla de här härliga, knäppa människorna som går runt där. Och folk är så snälla och glada och man märker att alla bara längtar efter att komma hit. Att det är så många som är glada. Du har folk som vill prata, vill fota, vill veta. Det är så positiv stämning här. Att se allas reaktioner på en cosplay som man har jobbat på i flera år och få träffa andra som cosplayar samma saker som en. Men det är jättekul, speciellt när man är cosplayer och folk blir glada när de ser den liksom, och känner igen den. Åh fan, det är någon som cosplayar den här karaktären. Liksom. Sen är det också kul att se andra vuxna som är intresserade av nörderierna. De visar inte det ute i privata livet oftast, men fort de är på Comic-Con så tycker de det är jättehäftigt och är som barn igen. Liksom. Man får blomma ut med sin inre nörd. Ja, precis. Lite så. Så då var vi tillbaka. Ja, nu är vi tillbaka. Välkomna till Hero Studio Online. Yes, dag 2, Comic-Con. Comic-Con Stockholm 2022. Ny gäst i soffan. Och det här är ju... vi kommer ju prata om någonting som har varit en otroligt stor del i min barndom. Och säkert väldigt många annars. Vi har varit inne på det rätt mycket när Orvar har varit här, när Anders var här igår också. Och det är Thomas Härnstam som är på besök. Som välkommen. Är, ja, välkommen! Tack så mycket, trevligt! Medgrundare och vd, verkställande direktör va, för Fria Ligan. Ja, vi är lösa med titlarna där, men det stämmer. Ja. Det låter fint, det låter men väldigt vill inte vara vd någon gång i livet. Ja, i någon alla fall. Gång ska man vara det också. Ja. Och ni som nu ligger bakom då, nyutgåvan ska vi säga, utav klassiska svenska rollspelet Drakar och Demoner. Yes, det stämmer. Vi var inne på historiken igår när jag var klantig nog och förväxlade Fria Ligan och Fandrake lite grann. Men ja, det, det händer. Ja, ja, precis. Vi känner ju varandra ganska bra. Vi känner alla lite kompisar. Ja, precis. Jag tänker det. Men vi fick en liten crash course i det här just att... För vi har ju den här Dungeons & Dragons-filmen som Orvar var här och pratade om. Och hur liksom... Här i Sverige att man någonstans bara så snabbt som fan swoopade upp med Drakar och Demoner, någonstans liksom mutade in området för rollspel. Pinkade revir helt enkelt. Ja, pinkade in det reviret. Att, och det håller väl i sig fortfarande, även om Dungeons & Dragons har hittat sin del i även i den svenska marknaden nu, så känns det som att det ändå har liksom... De ränderna går inte ut. Nej, de sitter i fortfarande på något vis. Ja. Det var ju lite så. De var ju snabbare där, eller äventyrsspel då på sin tid i början av 80-talet. Att Fredrik Malmberg och de andra, han var ju över i USA och upptäckte rollspel och Dungeons & Dragons och alltihopa. Men sen insåg att det här måste vi ju göra i Sverige. Som en version utav liksom. Ja, och då blev Drakar och Demoner och sen tog ju det över. Vilket gjorde att Dungeons & Dragons aldrig riktigt fick fäste i Sverige på den tiden. Precis. Nu senaste årtiondet har ju Dungeons & Dragons gjort intåg i alla fall. Så nu finns båda. Men jag tror Drakar och Demoner sitter kvar. Ja. Liksom. Men nu finns det väl plats för båda också. Absolut. Jag tänker att också Drakar och Demoner har ju kommit oundvikligt tror jag med tv-spelskulturens uppväxt, för det är ju så otroligt mycket i den världen som är baserat på någon form av så här Dungeons & Dragons liksom grundsystem. De har väl liksom byggt. Så är det ju. Så det är mycket som kommer den vägen. Ja. Men fortfarande Drakar och Demoner sitter kvar i någon slags DNA tror jag. Bara de översatte ju i textremsan i Stranger Things nu senast. Just de spelade Dungeons & Dragons, men det stod Drakar och Demoner i textremsan. Så det sitter i bakhuvudet ändå. Liksom. Vad skulle du säga då? Hur, liksom, vad har egentligen Drakar och Demoner betytt för så här, svenskt rollspelande? Går det liksom att ens svara på den frågan? Jättemycket. Nästan allt skulle jag säga. Det var ju där allting började med svenska, rollspel på svenska. Det fanns några innan det spelats lite innan, men på bred front var det ju Drakar och Demoner som ledde vägen och sen MUTANT också. Men det var ju så att utan Drakar och Demoner så tror jag rollspel i Sverige hade varit något helt annat än vad det är idag. Nu är ju svenska rollspel har varit och är fortfarande lite, för att vara ett så litet land ändå, ganska ledande. Vi anses väl som ganska duktiga på det. Ja, men det är faktiskt, det talas lite om en så här Swedish invasion och sådär i USA. Men det gör det väl i alla grejer. Det är sant. Ja, precis. Alltså liksom Zlatan och... Ja. Man ska ju komma ihåg också att vi är duktiga på liksom, tv-spel och på rollspel. Vi är ju någonstans i resten av världen mått mätt ett litet pluttilutt land. Vi är bara 10 miljoner människor. Ja. Det är inte så många... Nej. Stora, liksom. Och sen har ju Drakar och Demoner lätt banat väg även. Många som jobbade med det på den tiden har ju sen gått in i dataspelsbranschen, så det har ju betytt enormt mycket för att skapa en, lägga grunden till någon slags spelindustri i överlag, inte bara rollspel i Sverige. Så att... Ja, eller för den delen liksom, alltså illustratörer och sådana saker. Oh ja. Vi kommer ha dem här imorgon, tre stycken, Peter Bergting, Carl Jonsson och så framförallt då såklart Johan Egerkrantz som har illustrerat den här nyversionen. Ja. Yep. Alltså, kan vi inte börja med så här,
hur gick det? Alltså det är 40-årsjubileum i år då för IP:et om man ja. Säger så. Och det ägdes innan utav, du hade koll på det här Jonas, du hade ja, bättre alltså, koll än mig. Äventyrsspel hade du ju från början ja. Och sen gick du ju över till, jag kommer inte riktigt ihåg vad de hette här, jag hade det nedskrivet här någonstans, men det vet ju säkert du. Riot Minds. Ja. Och då har ni köpt det av dem? Ja, av Riot Minds, ja okay. Precis. Så de... Snatchade ni till det liksom? Ja, alltså, vi har jagat det ganska länge kan man säga. Treligan började ju för ungefär 10 år sedan. Så Mutant år 0 heter vår version av Mutant, var ett av våra första spel. Det kom ut 2014, så det är nu 8 år sedan. Men redan innan dess så var vi så här, Drakar och Demoner, det är ändå the big prize. Liksom. Det vill vi ju göra. The white way. The game. Exakt. Ja, okay. Exakt. Så att det ville vi, och då pratade vi med Riot Minds som då ägde varumärket. Och det blev inget av det, och sen har vi gjort det några gånger under åren. Och de har gett ut ett par olika versioner under sin tid. Liksom. Sen var det egentligen så, var väl ett år sedan drygt som vi tog kontakt igen och den här gången gick det liksom i lås helt enkelt. De kändes väl ganska färdiga med det kanske och hade andra grejer de ville göra och vi hade big plans och då gick det i lås. Det var bara så nu har de tjatat så jäkla länge, ge dem inte bara nu, jag orkar inte längre. Anser jag att Kartago ska förstöras var det ju någon gubbe som sa där back in the day. Och till slut blev det så för folk bara så här... Det bankades in till Jag vill inte prata med den där jäkla Tomas en gång till. Ja, vad ger hon det? Ge hon det bara. Exakt. Men det kickstartade. Ja. Det gick färdigfinansierat på 4 minuter. Satt. Ja, det rasslar till fort där. Ja. Ja. Vad blir lite av stretch goalsen här nu? Liksom? Vad har ni hittat på? Ja, det var något sånt. Det är ett helt gäng. Framförallt en stor del av stretch goalsen är att vi ligger i massa så här äventyr i grundspelet. Och det är kul för att få in massa skribenter. Ja. Där har vi alla möjliga. Jag såg att ni hade Grabiel Bor här tidigare. Hon skriver. Hon ställde in. Men... Ja, hon ställde in. Ja. Hon var här förra året. Ja, vi känner henne väldigt väl. Jag vet det. Hon var sjuk idag. Ja, jag såg att hon skulle vara här. Grym men roll. Även Niklas Natt och Dag, etablerad författare. Men jag skriver ett äventyr och vi har ett gäng riktigt duktiga skribenter och deras bidrag kunde vi ta med tack vare att ha dem som de följer med det, för det där ska man ihåg när vi som spelade spelet en gång i tiden att man fick ju grund och sen fick man köpa till det där. Ja, exakt. Det blev väldigt mycket böcker och väldigt dyrt efter. Ja. Nej, och vi kommer också ha expansioner och så, men även grundspelet kommer ha mycket att spela. Liksom. När kommer spelet? Nästa år. Förmodligen som det ser ut nu, augusti. Sådär. Men vi har inte riktigt spikat det 100% än, för det ska tryckas och skeppas och det är mycket sådär. Men augusti siktar vi på. Så är det klart? Ja, alltså vi håller på nu och jobbar som bäst med... Vi hade som en snabbstart under Kickstarter som man kunde spela ett litet äventyr. Så. Men nu håller vi på att sätta ihop det färdiga spelet och alla de här äventyren som vi pratar om, som folk har skrivit. Så då håller vi på att redigera det och layoutar och Johan illustrerar en del. Det mesta är gjort, men så att vi vill ha en... färdig PDF, en digital version som vi skickade ut till alla backers nu före jul, tänkte vi. Okay, där får man liksom får spelet. Digital form exakt. Innan. Exakt. Och då hinner de tycka till lite också och feedbacka. Beta, och testa. Ja, men vi skulle vara inne på det också. För att så här, jag tänker att var ni någonstans rädda att gå in och peta i det här? För att det är ju en så otroligt stor... Jag hade varit livrädd. Ja, för att det krävs jäkligt lite för att den här internetmobben ska dra igång. Jo, det är verkligen. Ja, det är inte som det var. Nej. Hör, det där kan du inte göra. Ja. Nej, men det där blir ju alltid så med en nyutgåva av ett älskat spel. Det finns ju så här, ja men det är inte så som jag vill ha det. Och därför är det värdelöst och dåligt. Så det är klart att det finns en viss andel av de kommentarerna. Men de kommer ju alltid bli det så. Det kommer alltid finnas en viss andel liksom. Men sen får vi vill ju också lyssna till alla som har spelat och älskat Drakar och Demoner genom åren. Liksom, för det är ju viktigt. Det är ju inte bara vårt spel. Det är ju liksom allas. Ja, det är ju alla rollskatt här. Det är ju det. Så det måste man ju ta hand om. Att man ska renovera en K-märkt bygg. Ja, men det är lite så. Det är du får inte riva hela Münchenbryggeriet. Nej. Du måste putsa varje tegelsten, lägga till någonting men inte förstöra originalet. Så att det är en liten plan då, att det blir som ett betatest med PDF-utblicken egentligen. Och det där har vi gjort med lite andra spel tidigare. Det funkar väldigt bra. Dels fångar vi upp saker som vi kanske själva... Vi har ju speltestning internt förstås, men det kan ju inte jämföras med att ha 10 000 pers som testar. Det blir, man ju blir ju lite blind också när man sitter i någonting. Så är det ju. Ja. Alltså. Så det brukar vi göra. Det brukar vara väldigt funka bra. Och så är det kul tror jag för backers att de kan bidra och känna så här. Få vara med i processen, få insyn och vara delaktig. Liksom. Så det är som kul. I eftertexterna så. Ja, vi lovade det i lite svagt ögonblick att alla som backade på någon viss nivå i sig, men det var många som tog den, ska få sitt namn med i spelet. Uff. Vi har inte löst det riktigt än. Det blir lite många eller? Nej, det blir nog ganska liten text. Det blir en A4 PDF utskriven. Precis, det står ju där. Vad menar du? Ja, vänta, jag ska bara gå och låna så här Hubble-teleskopet bara sett fram här. Ja. Finns det någonting som du känner så här, men det här känns bra att lägga till. Det här är jag stolt över att ha
tillfört i vår version? Finns det något sånt det du kan finns, berätta om? Ja, men det är klart, det finns massa saker i stort och smått som man ändå vill ändra och justera lite om man ser långt tillbaka och jämför. Jag menar, en uppenbar sån sak är väl att i de i varje fall tidiga utgåvorna så var väl representationen inte superbra. Det var väldigt fokuserat på män och vita män som både spelade och som var hjältarna i spelet. Det där vill vi ju ändra, till ja, exempel. Ja, men toppen. Så att det blir lite mer spridning på liksom alla möjliga fronter. Jag kan tänka mig också liksom hela grejen som Johan tillför med sina nya illustrationer. Ja. Och då kan jag tycka också att så här, originalversionen finns ju kvar. Ja. Så att göra en ny version, det blir ju bara att man tillför. Man tar ju inte bort något. Nej, precis. På så sätt. Liksom. Ja. Ja, men spännande. Och är det, ja, men vi pratade om det, liksom, balansen där mellan hardcore-fans och nytillkomna, tänker jag. Ja. Just det du är inne på, dels representationen, men tänker man också att så här, här vill vi försöka göra det här lättillgängligt för så är det ju. Newbies. Ja. Nej, men verkligen, både i spelet i sig, hur det funkar, hur det presenteras, hur man spelar det, försöker vi tänka på hur gör man det så lättillgängligt att komma in i. Sen ska det gärna finnas ett djup där som man kan spela länge och stanna kvar länge, men ingången ska vara lätt och enkel. Och ett annat sånt sätt vi gör det på är att vi bygger plattformar för att spela online. Det har blivit allt mer vanligt att spela bordsrollspel fast vid datorn. Och Dungeons & Dragons har ju blivit helt digitaliserat. Ja, det går ju väldigt mycket ditåt. Och ja. Vi jobbar också på den typen av plattformar som man kan spela även om man inte lyckas samlas kring ett bord. En annan grej som har blivit stort nu på senare tid sen vi kommer att ha med är faktiskt att man kan spela solo. Det har blivit ganska populärt. Det låter märkligt med rollspel solo, men det börjar ta sig. Och det är ganska... Jag som har de här gamla ensamma vargen-böckerna, det är ju typ det. Det är en sån sak vi också kommer att ha med i spelet. Det är också ett sätt att ge en ny ingång till det. Liksom. Alltså inte för att jag liksom hatar folk, det är inte det. Det är lite det också. Ja. Nej, men alltså, jag har ju Dungeon Quest hemma, gamla Drakborgen fast i annan version. Ja. Där kan man ju spela själv. Det kan man göra. Och det kan säga, det har hänt att jag liksom, ja, men slippa alla jäkla andra turer som ska hålla på. Jag vill spela. Man kan fuska så att man faktiskt överlever den. Det gör man ju aldrig. Nej, men single player. Det är ganska mysigt. Det är också en sån cool idé. Men var det ett stretch goal eller var det en plan? Ja, precis. Det var ett stretch goal, tror jag, om jag inte minns fel. Nej, okej. Det är svårt. Ja, ni har ju så himla många. Men ni nämnde Dungeons & Dragons. Det är ju två olika saker, drakar och demoner, och vi var inne på det. Men filmen här, är du pepp på den? Ja, men absolut. För den handlar ju någonstans ändå om samma sorts... Ja, det finns ju, det ligger ju på sätt och vis ändå nära. Liksom. Men det ska bli kul. Vad kommer den i mars någon gång? Eller? Någonstans i vår. Här. Ja, det blir roligt. Ja. Har du själv en rollspelsgrupp? Ja, är du liksom en spelare eller en rollspelsledare? Ja, jag brukar ju vara en sån här som förr var jag en sån här som alltid var spelledare. Det var vi fanns ju viss typ, men nu är vi det är en viss typ av människor. Exakt. men nu den grupp jag spelar nu är mest är det från inom Fria Ligan men också en eller två som är utanför, så är en liten hybridgrupp så där, men alla de var ju liksom spelledartypen, så nu blir det lite så här. Vem är det som kör egentligen? Precis, vem är det som kör den här bilen? Omånga kockar. Ja, sidan av Drakar och Demoner då, har några andra så här rollspel som du verkligen så här som man borde spela? Oj, det är lite svårt. Vi har ju ett gäng själva då inom ligan. Jag jobbade själv mycket med ett rollspel baserat på Blade Runner-filmerna som kommer nu till i december. Så det jobbar jag mycket med och det är jag glad över och tror blir lite kul när det kommer. Spännande. Du, en helt annan grej som du har gjort, Thomas, det är ju att du har varit, om jag har gjort min research rätt, utsänd reporter i Mellanöstern. Ja, det stämmer. Hur är det liksom? När var du där och hur var stämningen där just då? Ja, då det var jag var där mest på 00-talet från så där 03 var jag stationerad och 05 i Jerusalem så var jag mest där. Sen var jag runt i Irak och Iran och Syrien och Libanon och så. Det har varit lite struligt i den där regionen. Ja, det var det. Jag var där mycket under 00-talet fram till någon slags så där 09-010. Det är jättebra koll, men hur var det liksom, vände kulor och behövde du skottsäker väst? Ja, men det var ju ofta man hade på sig, inte hela tiden, men när man åkte ner någonstans i visst område det var lite så där känsligt. Men det var alltid en sån här knepig avvägning tyckte jag, genom att ha den där stora schabraket på sig som man ser ut som en... Det blir svårt att möta människor, så går ju folk där och handlar eller barn springer och leker, så kommer jag som en robot. Ja, det blir som en konstig distans. Vem är det som sticker ut i den här? Så det var lite så här, ibland så bara, nej men strunt i den. Men man ska ju ha, liksom så. Men det var lite alltid ett grej tyckte jag. Med det var lättare att möta folk på samma premisser. Ja. Men har det inspirerat ditt rollspelskapande? Har du varit med i situationer som du har hämtat inspiration ifrån? På sätt och vis, ja. Det har väl. Kanske, Drakar och Demoner är ju verkligen en som fantasiland, så ligger ganska långt därifrån. Men det finns ju andra spel som kanske är lite mer jordnära, där det absolut har funnits
liksom inspiration eller liksom väcker tankar eller saker så här. Det kan det absolut göra. Samtidigt konflikt alltså, oavsett om det är... Ja. Jag tänker också att man lär sig ganska mycket om sig själv i sådana situationer. Absolut. Det är väl det som absolut. Är... Och sen berättande överlag. Ja. Alltså rollspelskrivande är en form av skrivande och berättande, och även att skriva reportage är ju också det. Så det är klart, bara liksom att jobba som skribent i EU, ja. Där finns ju en klar liksom overlap. Liksom. För det är ju speciellt med just rollspelskrivande, just att du ska putta någon åt något håll, men ja. Du måste lämna lite höjd för att ja. Någon annan ska kunna gå in och hitta på. Ja, men så är det. Man vill liksom inte hålla in dem i ett hörn. Ja. Ja. Och båda formerna av skrivande vill man ju vara ganska koncis och kortfattad, men ändå få fram mycket information. Så det har jag tror också har varit viss hjälp. Liksom. Ja. Finns det något annat media du skulle vilja, alltså just vad det gäller att skriva och skapa då, förutom... För, ja, men nu finns det en digitalisering som sker inom rollspelsvärlden, absolut, men finns det någon annan typ av media du skulle vilja gå in och fingra i? Alltså typ tv-spel, dataspel? Ja, jag vet inte. Just nu, det finns det kanske. Jag har jobbat lite kort med datorspel, det är jättekul. Men jag har alltid varit med, jag har gillat med analoga spel, ja. Alltid. Så egentligen det vi har, liksom, förutom rollspel som jag håller på lite grann, men det är egentligen brädspel, kortspel, lite sånt. Det tycker jag också är väldigt kul. Så vi håller på med ett, just nu, som bygger på MUTANT faktiskt, med så här figurspel man håller på. Ja, alltså typ Warhammer-aktigt. Ja, lite mer, ja precis. Ah, cool. Så det har vi faktiskt en Kickstarter för just nu. Ah, vad roligt. Ja, så det är kul, det är lite ny grej för oss också. Men det är väl kul. Har du köpt något? Inte än, men jag har barnen med här, så vi ska ta ett varv. Ja, det är dyrt idag. Okay. Akta dig. Ja, jag vet. Gamla. De är 13 och 15. Okej, okay. Okay. Då har de lite egna pengar. Ah, ja, då kan man i alla fall använda. Det är lite så här, då får du faktiskt ta din månadspeng. Ah, du ser hur långt det håller, men det är planen i alla fall. Pappa, jag behöver 10 lax till den här kuppen här. Ja, i och för sig. Mina unga var mest inne på så här sockervadd, och det är ganska billigt. Det är ändå bra pris. Det är jobbigt när pappa, kan jag få den där custom-made-figuren för... X antal tusen. Ja, du vet att du inte får öppna den här, va? Ja. Va? Får jag inte? Nej, då sjunker värdet. Nej, men vad är du liksom, vad har du varit mest pepp på ute på golvet? Oj, jag har faktiskt precis kommit hit. Eller är det egna fria ligan-bordet? Ja, jag började där, så jag har inte hunnit titta runt lite än. Så jag har hela det framför mig, så det ska bli kul. Ja, men vad skoj. Ja, men då kastar vi ut dig på mässgolvet, tycker tack jag. Tack för det. Ja. Jag säger tack så jättemycket, Thomas Herrenstam. I augusti förhoppningsvis då, nästa ja. År. Ja, jag ser fram emot det som 17. Går det fortfarande att gå in och posta? Ja, vi har som en slags, man kallar för late pledge. Ja. Så att om man söker upp det på Kickstarter, så finns en knapp där. Då hamnar man där man kan göra en efter pledge och hoppa på Kickstarter nu efterhand. Det går bra. Ja, kommer du gå och få tag på det fysiska exemplar, även om man inte har Kickstarter? Ja, det kommer du göra. Det kommer finnas i handen också. Men det är kul att vara med som backer, för då får man den här insynen som vi pratade om, så det kan vara en liten bonus. Liksom. Ja, grymt. Tack för att du kom förbi. Ja, tack för att du kom. Tackar. Hoppas vi ses igen. Ja, tack. Glöm inte alla dina saker. Nej, precis. Så mycket grejer här på golvet. Ja, eller hur. Vi ska snart bjuda in... Men vi får göra ett byte här. Ja, men precis. Vi får ju... Det blir herrans massa människor här nu. Det är inte rollspelsbyggen utan klossbyggen. Men vi kan ju också passa på att nämna våra sponsorer, tänker jag. Ja. Att vi kan också nämna Dungeons and Dragons, Honor Among Thieves-filmen, TCL TV Audio, den här tv-apparaten bland annat, Hasbro som bjuckar på leksaker, Funko Pop med sina figurer och Foodora Mat Online och så här Asmodee med deras brädspel. Nu säger vi välkomna till... Så får vi ta de här sen? Ja, den där tror jag inte vi får ta. Nej, nej, det här är väl vinstbucklan. Det är vinstbucklan, ja. Vi säger välkomna hela gänget från Lego Master Sweden. Tack så mycket. Tack. Nu får ni hjälpa oss här. Men det är Emma. Det är jag. Ni sitter kanske och med. Andreas. Stämmer. Det var så. Peter. Stämmer. Helt sjukt. Hanna. Det ser där. Ja, vi ska flytta på den. Var ska vi ställa den någonstans då? Jag vet inte. Vi kanske ställer den här någonstans. Men vi ställer den här framme. Tappar den inte nu, Peter. Ja, fortsätt, fortsätt. Och så Leonard och... jag hade två Leonard här. Det är två Leonard. Det är så, det är ni två då alltså. Ja. Och så Hanna på slutet. Okay. Det är det jag kommer komma ihåg. Kan jag säga. Välkomna hit. Alltså, jag stannar här till att börja med. Och beundrar den här Star Wars-julekrubban en liten stund. Ja, vi kanske ska börja så här. Fan vad häftigt. Någon kan bara börja kanske lite kort och berätta om programmet, för att det, jag gissar att det man får se i tv är en rätt liten del av det ni faktiskt gör. Alltså ni är där hela dagarna egentligen och bygger. Vad är jobbigast? Vad var jobbigast med programmet? Alltså det jobbigaste är väl egentligen komma på en idé utifrån de
premisser som är, och sen att det är svårt att liksom backa tillbaka om du är 6 timmar in i ett bygge. Så vi gör om. Bra och ja. Bara, det här blev inget bra, vi testar något annat. Nej, det är 2 timmar kvar, nu får vi köra. Ja. Någon annan som har något att tillägga? Det är så himla många nu. Så. Ja. För mig tyckte jag det jobbigaste var att inte veta hur mycket tid man hade kvar. Det är liksom, de säger att det är 1 timme kvar. Det kanske kunde vara 1 timme och 10 minuter eller 1 timme. Ah, det är så här tv-fusk för att de vill få fram reaktioner eller? Så. Precis, men ingen klocka i studion har vi. Det är så. Ja. Med avsikt för att ni ska bli lite extra svettiga. Det kan vara så. Wow. Men sen blir det också ihopparade då, 2 och 2. Vissa känner varandra, vissa gör inte det. Nej, precis. Så att vissa har ju sökt tillsammans redan från start, så jag och Andreas kände ju varandra. Men andra, ja, men de kanske inte har någon att söka med, så då får man ju hitta en kompis där och, som förhoppningsvis ska klicka med. Var det någon här som var i par med varandra? Ja, eller som inte kände varandra sen tidigare? Ja. Jenny och jag kände ju inte varandra sen innan. Jag visste vem hon var, men vi blev ju ihopparade, så att vi hade en månad på oss att lära känna varandra. Så. Alltså ni fick ändå veta det så pass tidigt, för jag kan tänka mig att det är inte helt kanske friktions... Man blir ju ihopparad på castingen då, så testar de ju liksom att man bygger tillsammans där. Så, så att det funkar, så att man inte båda två sticker så här och sen så blir det slagsmål i... Du är Lego, jag är Duplo. Ja, men det är någon sån. Nej, men alltså, jag vill minnas att förra året så hade vi ju 2 stycken killar. Nu minns inte jag vad de hette bara exakt just nu. Men de kände inte varandra sen tidigare. Och nu hade de ju varsin tatuering tillsammans. Ja, man kanske är precis. Kommer ni hålla kontakten nu då? Eller har ni liksom blivit vänner nu för... Det kanske de inte vill säga om. Ja. Alltså, vi är ju vänner allihopa. Liksom. Hela liksom, gänget är ju som en familj. Vi snackar ju dagligen fortfarande, även om det har gått några månader sedan inspelningen. Har ni någon sån här teamchatt? Liksom? Ja, absolut. Det är så. Ja. Det återträffar så fort någon. Liksom, precis. Så är, livets väsentligheter liksom, samlade i en chatt. För jag tycker det är fint också, man jämför med andra såna här liksom, tävlingssåper, är någonstans att så här, det verkar finnas en väldigt fin gemenskap mellan också. Att verkligen man också hejar på varandra mycket mer än i annat. Det är så, utan det är inget som de heller skapar liksom för... Nej, och hjälper varandra liksom, när det liksom behövs på extra händer och hålla i något, ett ljus eller så. Sådär, verkligen. Ja, nej, men häftigt. Kan vi inte prata lite om de här prylarna? Alltså, vi har ju bucklan här, det är väl priset som man vinner? Precis, man har precis. Den fick vi ta hem då. Så det finns, det blir liksom, för det ser väl hyfsat likt ut tidigare säsonger. Vilken säsong är det här? Andra säsong. Det är tredje säsongen. Det är tredje säsongen, precis. Så är det, just det. Och då bygger man upp en sån för varje, så att säga. Är den limmad då också? Ja, jag tror att den hade fallit isär ganska kvickt om man lyfte den där handtaget. Ja, den är, det är sånt man ser med ett tränat Lego-öga, att det där hade inte funkat. Nej, exakt. Är det någon andra utav er som då inte vann? Hur? Och som sen då, när ni kom hem, byggde en likadan och bara, okej hörni, fast nu har jag också en. Alltså en buckla. Nog för att man har hybris, men inte så mycket hybris. Det är inte så. Är det så här den ska sitta? Gjorde du sönder? Ja, jag gjorde sönder. Vem är det som har gjort den här, om vi börjar där? Berätta, vad är det vi ser framför oss? Någon form av militär? Ja, det är en offroad-jeep. Jag jobbar på Saab och då bygger jag en sån här radarutrustning då, som sitter där bak. Är du så här säkerhetsklassad och grejer eller? Ja. Nej, det kan han inte svara på. Han sa ju inte. Ja, men jag tänker på, så det finns en sån här i skala 1-1 som du jobbar på med ditt dagjobb? Inte själva bilen, men själva radarn som är där bak. Som den du... jag pajade precis. Jag ber om ursäkt. Det är så de är på riktigt också. Och grejen med den här jeepen då är att jag har försökt... om du vänder på den så ser du att den är lite annorlunda. Ja, jag började säga att det fattas en bit, men det är meningen. Om du kan köra lite med den så känner du att den är liksom stötdämpad och lite så. Så det tycker jag är väldigt kul att liksom hitta vanliga bitar som inte riktigt är tänkt för att ha på det här sättet då. Det är liksom kreativiteten i hela precis. Lego. För att jag älskar ju idén med Lego, men utan liksom instruktionen som medföljer. Jag vet ju inte ens vad jag... Hur skulle man ens börja och liksom bygga fritt? Kan man vända sig någonstans? Alltså forum då i Säler? Jag tänker om man är helt ny så är det bra att börja smått. Ja. Det kan vara att du kanske har en minifigur som du inspireras av. Att försöka bygga en liten miljö till bara den. Och det räcker ju med kanske en 8x8 eller 16x16 basplatta. Och gör någonting runt karaktären och försöka få liksom, ja men det här är dens liksom rum eller miljö.
är ganska bra. För börjar man bygga för stort så är, blir det oftast att man inte hinner klart och känner bara att nej, tappar 20 liksom. Så att, är det någon som har byggt någonting som liksom, det bara rasade till slut för att det liksom... Det var inte structurally sound eller vad det heter. Sånt. Ja. Vad sa du? Jag bygger nästan exklusivt på det sättet. Du tar risken. Så ja, men jag tycker det är roligare. Ingen minns en fegis. Exakt. Ja. Nej, men det är roligare liksom att testa vad kan man göra med Lego. Hur pass runda former kan man få till. Och ändå så att det håller ihop när man plåtar det. Liksom. Ja, precis. Att, ja. Och sen trillar det sekunden efter man exakt har knäppt. Så. Sådär. Ja. Berätta, vem är det som ligger bakom den här Star Wars-krubban? Det är jag. Det är du. Ja. Ja. Jag tror, jag älskar att det är typ en TIE Fighter här fast med som och, renar. Och sen är det julfest på dödsstjärnan eller vad heter verket? Jag var döpt det till. Jag byggde det specifikt till Comic-Con, så det är väldigt nytt bygge. Ja, jag förstår. Ville ha med någonting som passar temat liksom. Så med Christmas Spirit Be With You tror jag döpte det till. Ja, bra namn. Det finns ju en hel Battle of Hoth där borta också vill jag minnas i den hörna. Det är du som står bakom den. Star Wars-nörd i övrigt, kanske? Ja, det ligger rätt så varmt om hjärtat. Det är jag och min kompis Johan Claesson som har byggt det här bygget då. Ja, vad häftigt. Och längst ut här på kanten? Det är en bok, eller jag vet inte riktigt vad det är för någonting. Ja, det är en bok. Det är en bok. Det är Sagan om de två tornen. Ja, men det är Sagan om de två tornen. Jaha, det var en liten sån brumpsch nästan på den. Ja. Kilob sitter här. Just det. Jajamän. Hur är nördighets liksom faktorn på var och en? Är ni nördiga allihopa? Förutom alltså om man ser bortom Lego och lite mer av de här sakerna i övrigt. Jag Star Wars till exempel. Jag gissar att du är Sagan om ringen fantast på ett eller annat sätt. Jag skulle vilja säga att vi alla är nördiga inom Lego. Sen så har vi ju en genre oftast. Alltså, man nischar sig lite grann. Det betyder ju inte att man inte gillar de andra heller. Nej, nej, nej. Men... jag bygger mycket filmer och då är det ju Sagan om ringen, Dune, Jurassic Park, Star Wars ja. Som gäller liksom. Man bygger inte sömnlös i Seattle, det blir inte så roligt kanske. Nej. Men nej. Man vill ha de här episka äventyren. Menar du nu? Det är... jag vet inte, det blir så att Tom Hanks och... ja, uppe på ett hustak. Ja, men precis. Ja. Och sen så har vi alltså Mumin här borta, Muminmamman. Ja, hon stannade här, Muminmamman. Det var bra, för att Peter hade gjort sönder den annars nu. Och det är du som ligger bakom Muminhuset, hela Muminhuset. Det är jag som har byggt Muminhuset, ja. Så hon fick haka på. Ta en resa liksom. Ja, exakt. Nu följer med. Ja, så. Ja. Det är väl fint. Och jag antar att du är väldigt passionerad kring Mumin-historien, så att säga. Nej. Nej, jag gillade hur det såg ut. Det är jag inte. Jag ser in så här supermycket i det här. Det är bara det är första som poppar upp i huvudet bara. Ja. Det var, ja. Nej, men min kompis gillar Mumin jättemycket, så att jag tror att det är hon som har inspirerat mig till att bygga Mumin. Smittat av sig. Jag skulle bara testa om det gick att bygga en Muminfigur, och sen så blev det liksom helt plötsligt en hel Muminfamilj och ett Muminhus. Det är så det ofta blir liksom. Man börjar med något och sen så... Men blir det, är det också ett sätt så här, och man lär sig att tänka på att man kan se någonting och sen kan man gärna så här, okej, så jag bygger den där i Lego, då vet jag ungefär. Det är en skill man lär sig lite. Eller? När man är inne och bygger mycket så till slut så börjar man ju se allt i Lego. Alltså man kan se en byggnad och bara, ja men det här är ju de 2x1 bricksen i den färgnyansen. Liksom att det här skulle jag kunna göra av det här. Så att när man är riktigt igång, då är det bara Lego. Liksom. Eller om man ser en bild och tänker man, men det där var coolt, men den där biten finns inte. Så inser man att, nej vänta, det där är ingen Lego-bygg jag tittar på, utan en riktig bild. Så att, ibland blir det. Det känns som att det i viss mån också är lite besläktat med pixelgrafik också. Och så, att liksom, eller inte bara, kanske korsting, broderi, är det något som man är inne på? Ja. Skulptering. Ja, precis. Finns det ett intresse för det också? Nej, ja. Nej, nej. Korsstygn. Inte korsstygn. Jag gillar korsstygn. Jag bara tänker just det här att man precis. Liksom bygger... Men jag stickar och virkar och syr och gör så. Mönster och liksom efter ett pattern, så att säga. Ja. Och hur tänker man... En sak som jag alltid har funderat på, hur tänker man när man bygger inuti det som inte syns? Är det viktigt att det ändå fortfarande är rätt färg på biten då? Eller är det lite skitsamma? Om det, fyllningen liksom. Om det täcker så är det ingen fara. Då är det skitsamma. Det är mycket vad man har för bitar tillgängliga hemma också. Ja. Man kan ju inte köpa nytt Lego och allting. Så då, om man då ska täcka den, då gör det ingenting att det är en annan färg inunder. Jag har en tendens att bygga inredning i mina hus som inte går att se sen när bygget är klart. Men du vet att det finns där? Ja, precis. Jag vet att det finns där och att det är jättekult. Men,
Ja, men det där kanske hjälper till att sälja de här, där vi nämnde Sagan om ringen, att de liksom, någon satt och gjorde de här ringbrynjorna som kanske inte syns, men de känns. Någon har gjort den, ja, det hjälper till. Det, liksom, det hjälper till. Och jag älskar att det finns ju Lego här uppe på mössan. Precis. Det här är ju en väldigt, ja. Han var Lego där, ja. Det är en klassisk symbol på, det är ju han rymdgubben. Astronaut. Ja, det är det, just det. Classic Space. Mm. Är det han som alltid har en trasig... Ja, precis. Den, eller den har inte gått sönder, men den går alltid sönder. Mm. Ja, exakt. Storyn, va? Men den var väl trasig i Lego-filmen. Just det, för att den alltid går sönder. Det var och den där ska vara lite nött. Den är ju aldrig fin och fräsch. Nej, efter... de är lekta med liksom. Ja. Vem utav er har mest Lego hemma? Peka på den. Det är nog några som har ganska mycket. Hur mycket är du då? Hur mäter man i kilo eller? Börjar, egentligen. Jag mäter i ton. Ja. Då leder nog han faktiskt. Ja. Men hur funkar det? Har du det, är det en källare eller du har ett eget rum liksom, eller hur? Jag minst tänker att du plockar inte fram grejerna, de ligger ju. Jag har faktiskt hyrt en lokal som jag har allt mitt Lego i. Jag har startat ett företag lite vid sidan av för att kunna sälja och köpa Lego också. Då kan du också dra av det, smart. Ja. Avdragsgilt. Ja. Mm. Men du har det, okej. Men det är ju för rena nytta med nya på den vänster. Ja. Men då säger okej, det är ju jäkligt smart. Och förstår jag. Räknas det då egentligen? Då är det ju tekniskt sett kanske inte ditt på något vänster. Ja. Jo, det är mitt. Det är det. Finns det Lego att köpa här, antar att det är färdiga sätt? Då? Är det jag tror som... inte det, tyvärr. Nej. Jättetråkigt. Det borde du göra. Men är det någonting som är av intresse? Det känns som att ni ändå är fribyggare. Mycket som man bygger från liksom... utan ritning, men köper man ändå ett sätt och bygger upp en... Ja, men jag tycker att sätt kan vara skönt att bygga när man inte orkar vara kreativ själv. Eller bara, alltså det finns ju så mycket bra, snygga sätt för vuxna nu. Lego har ju verkligen satsat på den vuxna marknaden de senaste åren, så att man ska inte underskatta sättbyggande faktiskt. Nej, nej. Absolut inte. Jag kom på en sak som finns. Jag såg Optimus Prime, finns ju jättehäftig Lego-versionen, som går att också... göra mellan robot och okay. Lastbil. Full, Så den finns där ute om man skulle vara intresserad. Om inte. Till sist då så här, nu har ni varit med precis i en säsong här. Några tips då till människor som sitter hemma nu och så här, det här skulle jag vilja vara med i. Ja, säsong 4. Ja, i säsong 4 när eventuellt som dyker upp då. Vad är det, har ni något visdomsord? Nej, men det är väl egentligen bara träna på att bygga, bygg så mycket som möjligt, kanske utmana sig själv och bygga gärna lite större, alltså bitbyggda figurer, djur, alltså forma saker och ting. Och våga söka, alltså var inte rädd att du är för dålig liksom, för den känslan hade man själv innan man sökte att nej, men jag är inte bra nog för att vara med i det här, så att testa. Sen finns det jättemycket inspiration att hitta hos andra byggare och mycket YouTube. Hitta mycket hur man bygger teknik och sånt. Det är bra tips. Superhäftigt. Hur ställer ni er till Lego som är drivet på elektronik, alltså så här batterier och sånt där? Nej, det är inget av. Ja, du gillar det! Är det två skolor här också? Eller? Lite två skolor kanske, jag vet inte. Jag tror vi är några här i alla fall som gillar när det rör på sig. När det rör på sig. Ja, men det är bra. Och hur känns det när man har byggt någonting och liksom typ dags att kraja det? Mina unga kallar det alltid för att det är dags att kraja liksom och börja om. Eller gör man inte det? Man spar nog alldeles för mycket. Eller jag vet inte, jag spar alldeles för mycket. Jag brukar ge det några utställningar. Så. Och sen så behöver man ju kanske bita det från något annat bygge. Då får man ju paja det. Då offras det liksom. Annars står de kvar. Oftast. Alltså, har ni någon gång byggt någonting och så råkade det gå sönder och sen har ni liksom inte lyckats så här, jag vet fasiken hur jag gjorde. Det har nog hänt en eller två gånger. Ja, jag trodde inte att det var möjligt. Okej, jag förstår, men det är ju som när man sitter med egentligen vad som helst. Alltså det blir nästan som att man stänger av och det blir bara naturligt. Exakt. Och sen så har man helt plötsligt byggt någonting och så, jag vet inte vad jag gjorde här. Men... Ja, ungefär så. Okej, okay, det är ju, Jag kommer inte att röra någonting med rädsla för att paja radars och bucklor och grejer. Ja. Så ni får jättegärna plocka era saker själva. Men tack snälla för att ni kom hit. Fasen vad ni är duktiga. Ja, förlåt. Nej, vi hade sista ordet, tror jag. Jag tänkte bara säga, när vi flyttar och ställer ut så här. Ja. Jag flyttar mina grejer i sipppåsar. Och då går de ju sönder, alltså under färden. Så man bygger ju upp under 2-3 timmar inför en utställning. Och så att man kommer ihåg, när man har gjort det där 10 gånger så kommer man nog ihåg vilken legobit som är var. Ja, det är smart också, för du vet att alltid den här påsen ska åtminstone vara i den här grejen. Har du byggt ihop någonting då bara, en bit kvar här. Ja, men det är en klassiker. Bygger ihop en IKEA-hylla och en skruv. Det händer när jag bygger sätt ibland. Så att jag... Vänta nu här, du ska inte vara här.
Stort tack för att du kom. Jätteroligt. Tack snälla. Tack. Glöm inte era saker. Nej, jag, det är bättre sagt, jag vågar inte röra. Jag kommer kraja. Det är inget vidare. Lego Masters Sverige säsong 3. Gänget. Och ett. Vi har ju, återkommande. Ja, precis. Välkomna. Våran bildproducent är arg med att jag tror att man ska stå typ där. Ja. Så, nu ska det bli... Nu blir det film. Ska fylla på igen här nu. Vi kan säga. Dungeons and Dragons Honor Among Thieves är ju filmen som har premiär i april nästa år. En av sponsorerna till den här sändningen. Likaså TCL TV Audio. Hasbro med sina leksaker. Funko Pop med sina fina figurer. Foodora som har mat online. Och även Asmodee med sina brädspel. Och nu ett till varumärke, nämligen Moviezine, för vi har en panel som ska prata film. Vi säger välkomna ifrån Moviezine till, nu ska vi säga, Jonna Vantalo. Hjälp mig. Jonathan Blomberg och Katarina Emgård. Och Alexander Cardello. Är vi med? Så är detta. Kom in. Men ta in här, ni tagit här. Vi börjar. Vi är för snabba här. Hej! Hej! Välkommen! Vi börjar med Mauricio. Står inte med i vårt manus, men välkommen ändå. Improviserade Comic-Con, allt kan hända. Jag fick en hostattack här. Vi har kastat om hur mycket människor som helst. Mauricio, välkommen. Du är från Moviezine i alla fall. Då är vi på rätt spår i alla fall. Vi ska snacka streaming. Streaming, välkommen. Hallå. Precis, ni får trycka ihop er här nu. Nej, vi blir vi två nu. Det är bara två. Ja, du okej. All right. Hej, Katarina Emgård. Katarina är du. Ja, men då toppen. Jag är rätt. Resten står i kulisserna och jag tror inte vi blir fler. Kollar att det blir okej, så att säga. Så ska vi säga. Är det chefen som inte ville komma nu som att inte säga något dumt? Jag sa ditt efternamn rätt nu den här gången, tror jag. Jag gjorde det. Om vi säger fel så får vi en pil. Ja, det är så det. Exakt. Är det så välkomna. Varje år på kickoffen så här, medarbetarna betygsätter sig varandra Moviezine-mässigt så här, många, Ja, alltså jag säger vi ska prata film, men vi ska ju prata streaming, för alltså, film är ju långt ifrån det enda som finns där ute nu. Nu är det ju en salig blandning av serier och filmer och miniserier och säsonger och allt vad det är, så att säga. Vi konsumerar TV har ju kraftigt ändrats i alla fall, kan vi väl säga, de senaste 10 åren. Ja, precis. Absolut. Om man ska välja en, bara en streamingtjänst, vilken blir det då enligt dig, Katarina? Som förälder så får jag väl säga Disney Plus. Det är så. Jag skulle säga det som både förälder och som bara person. Okay. Toppen. Och vad säger du då, Mauricio? Ja, då måste jag säga Netflix då. Exakt, så du får koka. Det är de två största. Ja, men så är det ju. Och jag måste säga att mina barn tror jag är inne på Netflix mer. Mm. Vilket stör mig, för jag vill ju att de ska kolla på bara Marvel och Disney och Star Wars och allt vad det är, så att säga. Okej, så det är svaret. Ni då? Jag tror att just nu är det nog Disney Plus av flera anledningar faktiskt. Jag tror att det som jag konsumerat absolut mest när jag tittar tillbaka på det är HBO, hands down. Mm. Och det är väl också, seriemässigt i alla fall, är det väl de som har mest... Alltså man får väl mest kvalitet för pengarna där. Får man väl ändå något. Eller om man gillar. Det är så intressant. Exakt, för det är HBO. Det har varit mycket prat om att det blir tydligt nu att de caterar till en viss typ av publik. Så är det. Ja. Med HBO Max var ju faktiskt lite... De försökte göra lite brett och det känns nu de tillbaka och blir HBO igen i och med att Discovery köpte upp dem. Men de har väl gått ihop? Ja, eller de är uppköpta, det som händer. Ja, det är så. Var det inte en merger? Okej, all right. Det var en merger, men det kommer nog bli så att det är Discovery Plus och HBO i framtiden. Ja, vi var inne på det. Jag undrar, hur blir det med mitt? Så här, jag har betalat 69 spänn for life i månaden. Kommer de att bara säga, nej, det gäller inte längre. Det heter inte HBO. Vi får se hur det blir med det. Jag tror att det är exakt det. Det är ett nytt bolag. Vad pratar ni om det? Liksom? Ja, men precis. Ja. Men om vi vänder på det då, vilken streamingtjänst kan man skippa helt? C-more använder inte jag själv i alla fall, kan jag säga. Jag tror det handlar om den du inte liksom inne och använder, den kan du skippa, tror jag. Hur många har ni var det där själva som ni prenumererar på? Jag tror jag räknade det till typ 5, tror jag. 5 stycken? Ja, 5-6 stycken har jag nog också. Jag har också 5, tror jag. Mm. Ska vi se vad jag gör. Vilken tittar ni minst på då? Vilka ligger löst? Men jag har ju Viaplay gratis. Mm. Via vad då? Viaplay. Via Tele2? Nej, via för att jag jobbar där. Aha, okay. Så att, jag kan väl säga att jag har den gratis. Och det finns väl en anledning då att jag har den. Ja.
utan att säga för mycket. Så kan vi säga. Så kan vi säga. Hade du inte jobbat här så hade det funnits en annan anledning. Ja, men sen också, jag har ju Apple TV Plus också, men jag ska säga att så här, de har inte släppt så mycket, men jag tycker allt de har släppt har varit väldigt, väldigt bra och välproducerat. Mm, yes. Så det är väl det också. Den har inte varit någon... Hur kommer du behålla det när de höjer priset då? Jag kommer att göra det, för jag kommer glömma bort att säga upp det. Det är ju det där jäkla problemet. Man glömmer också bort det. Ja. Men det är inte det här ett problem då? För att så här, det har ju blivit Netflix kom och var störst. Och sen nu har vi varenda liten så här producent egentligen som har något eget kommit på att så här, istället för att sälja det så kan vi bara starta en egen streamingtjänst och ta 100 spänn i månaden. Så tjänar vi mycket mer pengar. Vilket ju har teoretiskt. Teoretiskt. Och det, nu har vi ju slått det taket. Vi ser ju konsolideringar nu. Ja, men vi tar om Discovery, HBO. Mm. Och Paramount Plus försvann väl nu och blev väl Sky Showtime i någon sådär. Mm. Finns det för många? Disney Plus sätter upp Stars och Hulu och alla möjliga som hör till dem också. Mm. Ja. Finns det för många? Det är en svår fråga. Alltså jo, man kan tycka att det finns många för att det är svårt att hitta det man vill titta på. Mm. Eller så här, och att jag vill se en tv-serie där, jag vill se en där, jag vill se en där, och så måste man ändå ha alla de här kontonagående. Men samtidigt, som vi snackade om innan, så görs det också kanske grejer som inte hade gjorts annars, som inte alla de här fanns och konkurrerade med varandra. Jag vet inte. Jag tror marknaden är lite mättad, så det är därför konsolideringarna kommer. Mm. Det känns inte som att det finns oändligt med tittare nu när Netflix tappade, vad var det, 200 000 tittare eller abonnenter för... Men var det i somras? Ja, det var väl här, det har ju krisat nu, de ska ju rulla ut. Men nu så har de liksom ökat igen och då är det good times. Så att det är intressant, det känns som att de som leder the charge är ju fortfarande Netflix. Och som vi pratade om innan, Netflix, trot eller ej, det är det enda bolaget som är all in bara på film och tv. Disney har ju sina parks, sina varumärken, andra. Amazon kan ju fortsätta vara det, så att liksom Netflix är väl de som är mest filmälskare, ärligt talat. De har ju börjat med spel också till viss del, men det är väl... Ja. Ja, de är ju inne där, det är ju en jättesatsning de har rullat ut också. De ska ha ju pumpat in genom... Men det är ju renodlat från början ett... Ja. Ja, men de producerar content. Ja, precis. Vi börjar leta oss tillbaka till så här kabel-tv-paketens tid. Men liksom, jag har ju något så här också... Köpa bundlat på någon vänster. För jag har någonstans så här... Man har ju också sett då att så här, när streamingtjänsterna verkligen började introduceras och det inte fanns så många, det var ganska enkelt för folk och så här, för en billig peng. För jag tror att inbillar att de flesta människor är okej med att betala för att få någonting, om det är enkelt för dem, att man får väldigt mycket på ett ställe. Problemet är väl nu snarare att ju fler det har blivit, människor orkar inte hålla på, du vet, jag ska säga upp med där. Det är ju ett heltidsjobb att bara kolla på vad som har premiär, vad jag ska säga upp med. Och så har vi sett att nu har piratkopieringen, den har börjat liksom smyga uppåt lite igen. Är inte det här ett jätteproblem? Varför kan inte alla de här människorna, företagen, sätta sitt jävla rum, lösa en tjänst, exakt, sälja den till mig och så behöver jag inte bry mig. Samtidigt som de löser den här samma kontakt till allt. Ja, men det har ju EU gjort åt oss nu. Ja. Så att det, kanske kan gå in här också, tänker jag. Ja. Vad krävs för att det ska hända? Nej, men jag tror att det är, har ni tittat på The Playlist eller känner till Spotifys historia? Ja. Jag tror att ingen bransch där folk fortfarande tjänar pengar skulle göra en sån där grej. Skivbolagen var ju på väg att på riktigt inte finnas längre. Mm. Och det är bara då man skriver på ett sånt avtal. Utöver det så är film oftast producerat på så konstiga sätt med så många ägare att jag tror nästan av den anledningen är det omöjligt bara avtalen. Just att ett territorium ägs av olika bolag. Mm. Så det är därför bolag köper upp andra bolag. Det är lättaste sättet att liksom lösa allt. Disney köpte upp Fox av den anledningen. Tänk att förhandla varje film liksom några åt gången. Det hade varit omöjligt. Men sen måste ju det dåligt också. Vi vill ju inte leva heller i en värld där Disney äger allt. Ja. För vad hamnar vi då? I deras här, de producerar på ett väldigt speciellt sätt. Det caterar till en viss publik. Ja. Det är inte heller bra. Ja, men det är därför de köpte Fox, för att få den här filmer liksom lite mer riktigt åt vuxna. Och få den där känslan av att de har lite mer än bara Disney-saker. Så jag tror det köpet av Fox har varit nyckeln till att de blev så stora som de blev. Ingen trodde att de hade en chans mot Netflix egentligen. Folk trodde att det kommer bli en framgångsrik premiumtjänst. Precis. Men nu har de hardcore-nördarna som jag som vill se alla Star Wars och Disney plus alla Marvel-serier och allt sånt där. Mm. Men vad har varit bäst på seriefronten i år då, om jag frågar var en utav om vi börjar med Severance tycker jag absolut. Mm. Den har Apple TV Plus, va? Apple TV Plus, ja. Precis. Med, vad heter Ben Affleck representerade. Just det, Affleck inblandade. Och sen Adam Scott i huvudrollen.
Nej, Ben Stiller. Förlåt, Ben Stiller. Ja, men precis. Ja, exakt. Affleck är ju också duktig producent. Så det är lätt att vända upp. Ja, den har jag hört mycket bra, om inte sett själv. Det är bäst i år. Ja, men det tycker jag faktiskt. Och vad säger du då, Mauricio? Alltså, bäst i år, bäst av all time, Cobra Kai. Vi är Cobra Kai-familj. Cobra Kai never dies. Nej, men man lär sig att liksom... jag älskar att det är bra typ av morality tale. Alla tror att de är the good guys. Det är faktiskt väldigt spännande vinkel på det. Plus att den känns som att den alltid, även när det blir ganska dramatiskt, finns det en lättsamhet. Det känns som att det alltid blir bra. Det finns en lökighet i den som man känner till och inte blundar för. Ja, men det är det jag tycker är coolt. Lökighet är ordets bästa bemärkelse. Ja, men det är väldigt bra. Det är något, jag vet inte vilken säsong det är, men när de står på den här första karateturneringen och det är två Basido-karaktärer som pratar varandra, så bara, ska de slåss i en sista match? Så bara, varför då? Du fattar det väl. Ja. Det här är så här, the valley. Ja. Alltså att de vet själva att så här, vi gör ju bara det här för att vi måste göra det här i serien. Ja. Mm. Så att det blir ju en metahumor i det, så att de vet ju precis vad de håller på med. Det är det jag tycker är briljant med den serien. De hymlar ju inte med att det är töntigt. Då är det okej. Okay. Det är när man försöker göra någonting allvarligt som blir töntigt. Ja. Rings of Power. Typ. Ja. Oh, let's talk about it. Ja, men jag tänkte... det känns som att... ja, men så här, apropå ingenting. Vad har varit den största besvikelsen i år, om vi börjar där då? Är vi inne på det territoriet då? Rings of Power, eller är det en... Jag har faktiskt inte ens sett den. Nej, okej. Okay. Det är ju talsedan mycket om den, att liksom... Men, det är ju ganska mycket utbud, ärligt talat. Vi lever i en värld där det kommer som serie och alla har inte sett den. Det talar ju väldigt mycket om hur mycket... grejer som det ligger ju kanske också på en tjänst som väl, kanske väldigt få har också. Jag vet inte hur stor den är. Det är många som har den, men jag tror att, som vi pratar om, vilken serie pratas det mest om? House of Dragons pratas det mycket mer om. Den engagerar publiken på ett helt annat sätt. Precis. Jag har inte så många som går ut och pratar om den andra, nej. Rings of Power. Men den har väl också, har inte det att göra med också att så här, någonstans Sagan om ringen, filmerna, de kommer ändå för så här, det är 20 år sedan snart. Liksom. Ja, 20 år sedan. Ja, och allt vad de var, men House of the Dragon, det liksom bottnar i det, och Martin, alla såg Game of Thrones. Precis. Det är väl den största tv-serien ever. Ja. Nu kommer en uppföljare. Det känns ganska lätt marknadsfört. Ja. Dessutom på en streamingtjänst som förmodligen väldigt många liksom redan hade innan och visste vad de skulle få. Men är det, okej, okay, så att jag verkar som att de båda då tyckte att om vi tar den fantasy-kampen så vann House of the Dragon. Ja, lägset där. Och det visar att man kan liksom inte, alltså, det är så intressant. Branschen drivs mycket av IP, men vill ju titta på något som är bra, vad som helst kan vara bra. Stranger Things, visst, det bygger liksom mycket på nostalgi och homage till en massa saker, men jag tycker det har växt och blir sin egen grej. Verkligen. Stranger Things är en nyskapad sak, även om det bygger på... Det är ganska smart att istället för att gå på nostalgi på ett gammalt IP så går man på nostalgi bara på en era, men det blir ändå en ny sak, så att säga. Men finns det något som ni var väldigt besvikna på under året som har gått hittills? Klämt så mycket. Så alltså, jag är själv filmmakare. Jag ger alla slack. Jag vet hur svårt det är. Ja, okay. Det är väl så. Man är ju också så här, det är ju mellan fingrarna. Ja, det är även någon människa som faktiskt har gjort det där och är nöjd med det också. Något jag ser fram emot är The Last of Us-serien. Det är en serie som kommer break my heart om den är dålig. Är du ett fan av spelet? Ja, och av alla bakom. Och det är en svensk Ali Abbasi som har regisserat några avsnitt också. Johan Renck inblandad där fortfarande? Eller jag vet inte om han fortfarande... Han var nämnda sig i alla fall. Men det var väl han och den här Tjernobyl-killen? Ja, men jag vet inte om Johan Renck till slut. Det går ju så fort. Ja. Liksom, sådär. Jag vet inte om han... Ali Abbasi var med och han som regisserade Gräns. Ja. Men det är många svenskar, känns det som. Det fanns en svensk med och gjorde några Rings of Power-avsnitt, vill jag minnas. Det känns som att svenskar börjar slå sig in där hon? I... Charlotta Brännström. Ja, tack. Charlotta Brännström, ja, precis. Hur mår den svenska... kreatörssidan, tycker ni? Kanske du kan svara på mer då? Ja, det mår bra. Alla är busy. Men det som vi gör bäst i Sverige är ju liksom just än så länge ser som Young Royals, The Playlist. Vi har ju liksom Snabba Cash, det handlar om budget. Det är lite budgettak, så ännu har inte kommit någon fantasy-serie. Ronja Rövardotter kommer. Ja, det blir intressant. Play. Det blir intressant att se hur den kan mäta sig.
Du ska säga rätt Hans, det är Hans Rosfeldt han heter, var inte Rosling, det är Rosling, den andra gången. Nej, jag säger alltid fel där, så ska skriva också. Ja, just, det är ju spännande. Jag pratade lite med honom bara, men just vad han så här har försökt att göra. Nej, men det är grymt team bakom. Det är ett grymt team. Hon som har huvudrollen var hon som spelade Lillmärta i Utvandrarna, hon som huvudrollen i Julkalendern. Hon är en riktig stjärna, ja, måste jag säga. Alltså, hon kommer säkert briljera, ja, som hon är. Ja, vi är inne på skådisar då, alltså, vi pratar om, vad tycker ni, vem har briljerat som, inte i enskild specifik serie så där, men är det någon skådespelarinsats som, eller någon karaktär som fångade era ögon väldigt, väldigt mycket under det gångna året i streamingdjungeln? Detta året tänker du så? Ja, men precis. Det kan, ja. Senaste tiden. Råkar du säga något från november 2021 så är det okej. Okay. Och vi pratade ju tidigare om 2020 i den här Oscars-cykeln. Det är väl november till november? Ja, eller för all del liksom hela pandemi. Nej, såklart. Åren som bara flyter ihop nu. Ja, men jag ser väldigt mycket fram emot His Dark Materials. Och jag tycker hon som spelar Mrs. Coulter gör en fantastisk roll där. Så det ser jag fram emot att se sista säsongen. Hur de är det sista? Ja, precis. Ja, har du någon som stuckit ut, tycker du? Nej. Ja, förutom alltså William Zabka, såklart. Som, Helt ärligt, jag tycker han Miguel som spelar från Cobra Kai, som spelar Blue Beetle. Jag tror på Blue Beetle. Han, jag kommer inte ihåg han heter i efternamn. Ja, precis. Han ser jag som en upcoming star. Alltså, jag tycker att det är lite problem i streamingvärlden. Streamingvärlden har inte breakat så många nya stjärnor förutom Stranger Things-casting. Och det är ett problem. Fortfarande så hoppas ju folk att Tom Cruise eller Daniel Craig ska spela huvudrollerna, eller Ryan Gosling. Så det tror jag är ett problem. Är vi lever i en värld som bygger på stjärnor. Mm. Och när de inte skapas längre eller de retire, vad gör vi då liksom? Då blir det problem som Metallica på sin sjunde återförening. Ja, men är inte det kanske ett problem som löser sig bara med tid? För jag tänker att folk dör. Ja, men det är lite då. Det blir de CG, AI, deepfake. Vi kommer ju aldrig bli av med Tom. Vi blir aldrig av med honom. Nej, det är ju precis sant. Han kommer alltid fram. Han kommer göra sig av med sig själv i rymden. Ja, exakt. Han kommer åka tillbaka till sina... Till den planeten han kommer ifrån. Scientologkompisar. Och kvar finns en digital AI Tom Cruise som kommer spela Mission Impossible-filmer. Top Gun 24. Ja, för all del. Det gör inte mer. Vi har inte varit inne så mycket på film, men film finns ju också nu också på streaming, men även på bio och sådär. Men bästa film i år då? Jag skulle säga Top Gun. Maverick, om jag får säga själv. Ja, Top Gun ligger rätt högt för mig också faktiskt, tror jag. Alltså vad det gäller bio. Top Gun IMAX, det var liksom, jag satt så här under kände, the trench run. Du kände liksom the afterburner. Ja, på riktigt. Ja. Alltså, det var, jag satt med mina vänner inte sen gamla Jurassic Park 1 på bio, kommer jag ihåg att jag kände. En sån känsla. Ja, men vad kul. Ja. Hur mycket går ni på att titta på saker på en faktiskt biosalong? Hur mycket blir hemma i soffan? Inte jätteofta kanske. Men jag tycker, för det har också varit en het diskussion här, så här post-corona, just så här bions vara eller icke vara. Mm. Någonstans så blev det ju mer och mer accepterat av allmänheten att så här, och streamingtjänsterna så här, vi släpper den på streaming en månad senare och så här, bio, de kommer väl gå där, men att man mer satsade. Är det en bra eller en dålig utveckling? Är det synd om biograferna? Oj, den ständiga frågan som aldrig dör. Nej, men jag tycker absolut att film på bio har sin plats. Och speciellt kanske om man gör det i samband med Q&A eller någonting där man får ett mervärde. Liksom. Men det är det dit vi är på väg, tror jag. Att så här, biograferna måste levla upp och göra mer en upplevelse. Lite, kanske. Men det har man ju snackat om länge. Så ja, men nu kanske de tvingas då. Alltså, kanske de tvingas. Man måste verkligen stå på... liksom avrundens grand avgrundens rand och liksom se döden i vitögat för att liksom tvinga fram en förändring. Sen är det väl också vissa filmer som du sa, alltså vissa filmer exakt. Ribban har höjts överlag, kan man säga. Jag följer biodata liksom, ribban har höjts för vad folk vill se på bio, och ett problem också har kommit på grund av streaming är ju att till exempel Buzz Lightyear eller Lightyear-filmen, det gick inte alls så bra. Lite för att folk visste, tror jag, att den kommer någon gång till Disney Plus. Det var månad på många av deras filmer. Ja, och jag tror att Disney kommer ha problem med nu när de går tillbaka till bara bio, om de nu gör det. Att försöka hålla längre fönster är liksom att
få publiken att titta på dem där ändå, så att det kan vara... Ja, men samtidigt som de behöver behålla sina prenumeranter på streamingtjänsten. Ja, det balansgång där som måste bli jättesvår, för plötsligt blir det så här, jag betalar ju för någonting här, men jag får ju inte den här grejen här borta, som jag ändå måste gå och betala för, så då blir det ju... Ja, det är ju skitsvårt. Jag köpte Jungle Cruise på Disney Plus på deras premium, jag kommer inte ihåg vad det kostade, var det 200 spänn? Det var sjukt, betalade du för den? Det var fine. Det var sjukt. Och Black Widow också. Ja, men Widow köpte jag också faktiskt. Men jag tror också så här, folk testar ju saker. Det är som när Trolls-filmen släppte de ju digitalt i USA jättetidigt tror jag, under pandemin. Just det, det var jättesiffror och då släppte ju alla sina grejer och det inget annat funkar så bra. Så man får inte glömma att vi människor testar saker ofta. Ja, vi köper en Xbox, så köper vi några DVD-skivor för att, eller Blu-rays för att testa det. Ja. Och sen så kanske inte man köper lika många. Jag tycker man att någonting är skit, då gör man ju inte om det. Det är ju lite så, alltså, har man tappat en tittare eller en lyssnare, då får man inte tillbaka dem. Det är väldigt svårt. Det är intressant. Det är något skifte vi är inne i. Man vet ju inte riktigt vad som kommer att hända. Jag håller på att tappa min nick här. Inför 2023 och framåt här? Liksom, vad är man pepp på? Vad är man pepp på? Vad kommer att hända liksom, i streamingvärlden? Kommer Netflix... Ja, du brukar ju prata om att de har repat sig lite. Mm. Men är det fler? Vilka är nästa som kommer att få panik och börja skära? Och... Ja, men vi pratade lite om det här med reklambaserade content. Ja, och det... lär ju komma. det kan man ju... Ja, det finns ju en trend som kommer igen. Det finns något som heter Pluto TV. Jag vet inte om ni har sett den. Ja, just det. Det är liksom... de har sina egna kanaler och det är reklam. Det är som YouTube, men det rullar på. Och de går jättebra. Jag tror de är större än Paramount Plus. Och de ägs av Paramount, tror jag. Här i Sverige då, eller globalt? Globalt. Okay. Och jag tror det är det som händer nu. Liksom, det kommer på, håller på att bli gammal tv, ser folk igen. Just när Netflix kommer med reklam också. Och det som är intressant nu är att under den här serie-streaming-boomen, då har man faktiskt gjort content, lite som HBO brukar göra. Där de inte behöver tänka på reklamannonsörer som är arga för att det är viss content som de inte tycker är okej att förknippas med. Nu när reklam kommer in i det hela kanske det blir inte lika roliga serier, så det är väl lite rädd för kanske att det kan vara baksida nu, att det blir som det var förr. Liksom, eller som det var förr, tillbaka till. Ja, det vore tråkigt med en sån återgång kan jag tycka också. Ja, vi som har vuxit upp i det vill ju definitivt inte tillbaka. Exakt, vi vill ju inte tillbaka. Nej, vi vet ju inte vad det är. Två kanaler och allting på en viss tid. Ja. Missade du ArkivX, då har du kört. Då var du körd. Men nu har de ju kanaler i där Pluto TV har de typ en kanal för South Park. Det går i South Park hela tiden. Och vissa tycker det är skönt att liksom bara sätta inte på det. Inte behöva välja. Ja, det är en trend. Ja, det är ju någonstans att, så här, att inte behöva välja kan vara skönt ibland också. Att det är bara, men det är när man kan slå på något som det bara är. Det ska man inte underskatta. Så det är en Buffy eller Angel den där sommaren vid den tiden. Ja, men så här, ja. Ja, men finns det någon serie som har premiär här inom kort då, eller under 2023 som ni tog? Vi nämnde ju Last of Us där, men har Last of Us, den fick väl ett premiärdatum här nu också, var det inte så? Det läckte februari tror jag det var. Movies.se finns info. Men Last of Us är du pepp på? Ja, 100%. Jag finns också pepp på. Men jag också pepp på, den kommer ju ny i sig dagarna, men Wednesday är jag lite nyfiken på. Ja, den här Adams prequelen eller vad man ska kalla den. Eller typ, jag vet inte, eller någonting. Inte den, Christina Ricci är väl med i den? Ja, exakt, hon är med, fast hon spelar någon annan roll. Någon lärare, någonting. Ja, det är något. Exakt. Ja. Häftigt. Så får vi se om de lyckas. Filmmässigt då, även om det inte är exakt det vi snackar om. Dungeons & Dragons? Ja. Alltså, jag hoppas på den. Den ser ju, som Mumien, de gamla med Brendan Fraser, den vibben hoppas man ju på. Jag vill ha den här matiné-känslan. Jag har inte känt den sen Mumien. Ja. Det är ju en genre, eller liksom... Det är faktiskt sant. Den känslan jag inte, jag vill bara ha den. Vad tyckte du om Uncharted? Alltså, jag fick lite den. Alltså, den var bra minus Marky Mark. Ja. Han är alltid så douchey. Och baserar den inte på tv-spel om ni också ska skita i 95% av tv-spelet. Ja. Det blir lite märkligt, kan jag tycka. Men det är bara jag. Då kan ni göra filmen, men döp den till någonting annat. Då. Nej, bästa spelare adaptionen hittills är Arcane, om ni frågar mig. Har ni sett den? Arcane, Legends anime på Netflix, animerade. Super, super bra. Bra musik också. Wakanda Forever, premiär här vilken jävla dag som helst. Det måste. Ni pepp? Ni pepp? Ni är inte, börjar inte tröttna på Marvel? Jag har Marvel Fatigue, fast den liksom... Ja, den kommer att hjälpa. Det blir den här... Och sen så får vi se vad som händer. Ja, men sen kommer Ant-Man... Creed 3 har pepp på. Creed har ni sett trailern till Creed 3? Alltså, jag fick lust att liksom börja. Jag hinner till den premiären, tror jag. Kör ett träningsmontage. Ett chin-up. Det är också någonting som har försvunnit. Det vill jag ju docka tillbaka, de snygga träningsmontagen.
Vad sa du, de snygga, snygga träningsmontagen? Det är också någonting de slutade med efter så här, men någon, halva 90. Sen har man inte sett ett bra träningsmontage. Jag tror efter Team America så ingen vågar göra det. Det var kanske var det. De bödade den. De satte standarden, nu blir det inget. Där är det klart. Ja, men toppen. Och vill man följa er så finns ni, ni har artiklar, ni har recensioner, ni har allt möjligt på moviesin.se. Ja. Ja, och en ny podcast på Moviesin, vägen till filmen och serien. Där är lite mera, jag pratar med filmmakare i Sverige, de som gör serierna, Snabba Cash och allt möjligt. Där producerat. Ja, men det är det. Ja. Och David F. Sandberg, shout out, kom med på podden. Ja, Shazam och Shazam 2 här. Ni kan hjälpa till oss. Sådär. Han har en fantastisk YouTube-kanal som vi kan tipsa om också. Ja, han gör det bra. Ja. Han gör det bra. Det är lite som i hans anda vi vill liksom visa hur man gör saker också. Toppen, toppen. Och här har vi proffset som vet mer om film på riktigt. Jo, men precis. Ja, men tack snälla för att ni kom hit. Tack själva. Och ha en fortsatt trevlig mässa. Ja, det ska vi absolut. Jag har ingen aning om vår nästa gäst står i faggorna. Nej, men vi ska ta paus. Så att det... Ja, men då så, då gör vi det och är strax tillbaka. Vi tar fem. The greatest evil the world has ever known, but we're gonna fix it. I would pull that off. Figure it out over a drink. Probably best. You need cooler. We're gonna need strength. I'm gonna save you. Courage. Back to school. Magic. And you. Let's go. Comes beauty. New TCL TV with fourth generation mini LED. TCL. Från din dörr. Beställ nu. Vad är det bästa med Comic-Con? Åh, Comic-Con. Det är som att komma till sin nördfamilj, känner jag. Det är som att vara hemma. Jag vet inte. Det är så härligt. Det är ju någon gemenskap här som jag tror så här få andra stora evenemang kan fånga. Det är ju någon kärlek liksom till någonting gemensamt. Och alla har ju någonting gemensamt här. Och det är väldigt fint. Det bästa med Comic-Con är ju att det finns ingen annan plats där du som nörd känner dig så hemma och... där du kan hitta alla andra som är som dig. Det är ju såklart att få träffa alla människor. Att få liksom vara i det här vimlet. Det bästa med Comic-Con är att man får träffa mycket nytt folk. Det är kul att träffa andra nördar. Sen vad det är de är nörd i var inte liksom så viktigt. Jag bara älskar Comic-Con för det är så himla kul här. Alltså, det spelar ingen roll, man kan bara gå omkring i flera timmar. Det bästa med att vara på Comic-Con är den härliga känslan. Man går runt här och man känner igen folk och man hejar på varandra. Och till och med sådana som man inte känner kan man ju liksom heja på ändå. Det är jättemysigt. Det bästa när jag var på Comic-Con är att träffa folk igen och se alla de här härliga, knäppa människorna som går runt här. Och folk är så snälla och glada och man märker att alla bara längtat efter att komma hit. Att det är så många som är glada. Du har folk som vill prata, vill fota, vill veta. Det är så positiv stämning här.
att se allas reaktioner på en cosplay som man har jobbat på i flera år och få träffa andra som cosplayar samma saker som en. Men det är jättekul, speciellt när man är cosplayer, folk blir glada när de ser den liksom, och känner igen den. Åh fan, det är någon som cosplayar den här karaktären. Liksom. Sen är det också kul att se andra vuxna som är intresserade av nörderierna. De visar inte det ute i privata livet oftast, men fort de är på Comic Con så tycker de det är jättehäftigt och är som barn igen. Liksom. Man får blomma ut med sin inre nörd. Ja, precis. Inte så. Greatest evil the world has ever known, but we're gonna fix it. How do we pull that off? Figure it out over a drink? Probably best. You need Kool-Aid! We're gonna need strength. Courage. Back to school. Magic. And you. Let's go! From light comes beauty. New TCL TV with fourth generation mini LED. TCL. Från din dörr. Beställ nu. Vad är det bästa med Comic Con? Åh, Comic Con. Det är som att komma till sin nördfamilj, känner jag. Det är som att vara hemma. Jag vet inte. Det är så härligt. Det är ju någon gemenskap här som jag tror så här få andra stora evenemang kan fånga. Det är ju någon kärlek liksom till någonting gemensamt. Och alla har ju någonting gemensamt här. Och det är väldigt fint. Det bästa med Comic Con är ju att det finns ingen annan plats där du som nörd känner dig så hemma och där du kan hitta alla andra som är som dig. Det är ju såklart att få träffa alla människor. Att få liksom vara i det här vimlet. Det bästa med Comic Con är att man får träffa mycket nytt folk. Det är kul att träffa andra nördar. Sen vad det är, de är nörd i var inte liksom så viktigt. Jag bara älskar Comic Con för det är så himla kul här. Alltså, det spelar ingen roll, man kan bara gå omkring i flera timmar. Det bästa med att vara på Comic Con är den härliga känslan. Man går runt här och man känner igen folk och man hejar på varandra. Och till och med sådana som man inte känner kan man ju liksom heja på ändå. Det är jättemysigt. Det bästa med att vara på Comic Con är att träffa folk igen och se alla de här härliga, knäppa människorna som går runt där. Och folk är så snälla och glada och man märker att alla bara längtat efter att komma hit. Att det är så många som är glada. Du har folk som vill prata, vill fota, vill veta. Det är så positiv stämning här. Att se allas reaktioner på en cosplay som man har jobbat på i flera år och få träffa andra som cosplayar samma saker som en. Men det är jättekul, speciellt när man är cosplayer. Folk blir glada när de ser den liksom och känner igen den. Åh fan, det är någon som cosplayar den här karaktären. Liksom. Sen är det också kul att se andra vuxna som är intresserade av nörderierna. De visar inte det ute i privata livet oftast, men fort de är på Comic Con så tycker de det är jättehäftigt och är som barn igen. Liksom. Man får blomma ut med sin inre nörd. Ja, precis. Inte så.
Välkomna tillbaka till Hero Studio Online, live på YouTube, Comic Con Nordics YouTube-kanal ifrån Kistamässan och Comic Con Stockholm 2022. Ny gäst i soffan som bland annat har arbetat med karaktären Wonder Woman tillsammans med Kelly Sue DeConnick. Vunnit 4 Eisnerpriser om jag inte helt fel ute. Vi kan fråga honom om det sen. Och skriver och ritar egna serien May för Only Press också. Welcome to the Hero Studio studio, Gene Ha. It's a pleasure being here for the first time and visiting Sweden for the first time. Is it your first time in the country? Yes, yeah. One of my best friends from college is Swedish. Oh, what's his name? Her name. Annette Nilsson. Annette Nilsson. So it's a really Swedish name. Annette Nilsson. Annette Nilsson. I like it. Oh, cool. Well, welcome here. How have you been so far? It's been both the country and the convention. I've been wonderful. So, okay. Yeah, it's just... the quality of cosplay is astounding, and everyone's having fun and excitement. You can hear it all behind us. So, I guess you do a lot of these Comic Cons. Yeah, and you would say that the cosplay is up to snuff, and the atmosphere and everything. Oh yeah, there's like I love my local convention in Chicago, C2E2, but that's one of the big ones too, right? It is, but you have this is more of a party. Oh, okay. We were just talking about... Yeah, cosplay has always been a big part of like Comic-Con Stockholm. Yeah, we have another convention in another town that's just a cosplay convention. Ah. Then they now have, in some ways, merged, I think. Ah, yes. It's a lot of, I think there's some sort of competition to get into the World Championships or something. I think they did that yesterday. Okay, yes. And also, apparently, because we had them as guests, we won the World Cosplay Championships this year. Oh yeah, okay. We have the really world good champions this, here in the very sofa that you're sitting in. Ah, nice. The champions of the world in cosplay. Yeah. Have you seen some of the characters you've been working or you worked with here? Any Wonder Woman or? Actually, I don't think I've noticed too many of that. But I've been sitting in one small corner. Oh yeah. And then looking at paper drawing for people but for free. Usually you can see like if there's a Wonder Woman new movie out, then there's the convention and then there's going to be a lot of Wonder Womans. Yes. Yeah, it's just how it works. It's top of mind in a way. Tell us about another female comic book character, your own creation. May. Yes. Please. What's the elevator pitch, if you want? It's a story about two sisters. Before the story starts, the older sister finds a doorway to from Indiana in the American Midwest to another world like Narnia or Oz, and at the age of 13, stops coming back. Because why would you? No, I would. Oh, she stays there. Yeah, until things get bad, and then at the age of 21, she returns, and her sister has no idea where she's been, doesn't believe her older sister's explanations, until monsters follow her back to Indiana. And then that's how May, the younger sister main character, ends up being dragged into the other world to fix her older sister's problems. I like this elevator pitch. I'm hooked already. Yeah. One of my major issues with like Narnia, that they just revert back to their old age when they come back. I would rather have seen like they've aged the same way. Yeah. I think that's really much more interesting. Yeah. And you don't get to see what's happened. You get thrown into that like the... And then you're off. Yes. Okay. What you said is very important because the older sister dropped out of school at 13 and is pretty much, she's at the education level of a 13-year-old at 21, so. Oh, because she hasn't been in the normal world since then, sort of. Yeah. They didn't have schools in the other world. Yeah. There are schools, but that's not what she was doing there. She wasn't reading about the history of the American Civil War and stuff like that, because they don't care. When they've got monsters, I guess? Monsters and mad scientists and barbarian warrior cats. Barbarian warrior cats? Yes. And you both write and draw this? Yes, I've had a few guest writers and a few guest artists for single chapters, but yeah, everything else is me. Well, tell us about some of the guest writers. One of the more notable ones is Mark Waid. Mark Waid, there you go. Yeah. Also, I based one of the characters visually on one of my best friends, and then I found out that my friend's actual life included details that were a lot like the character that I didn't know about. Okay. They went to the same university. And so I began doing a story about that character. I began asking her about her life. Her name is Molly Jane Kramer. The character's name is Dahlia Kramer. It turned out she'd had very similar experiences to the ones I wanted to write for the character until I just gave up and said,
you're just dictating a script to me. Why don't you just write it? Right, oh, right. Cool. So she got to write her own character, the one that she's based on. Oh, yeah. Cool. That's cool. And there's one volume. How many issues? Two volumes. Two volumes. The equivalent of 12 American comic book issues. Gotcha. And will there be more? Eventually, but if you look at my Twitter, I call it Gene Ha is working on a secret project. I can't announce that project yet, but after that one's done, I want to work on May next. Okay, so you have something that you can't say. Is it one of the big two? It's not for the big... It's going to be pitched... I'm probably going to be pitching it towards the American book market publishers. Okay. All right. But also, I'd be open... If they give us a good deal, I'd be open to Marvel or DC, but it's not their cup of tea? No. Okay, I get it. Okay. So, other than that, are you working on any established IPs at the moment, or for Marvel or DC? Oh, I just finished, a few months ago, finished Wonder Woman, Historia of the Amazons with Kelly Sue DeConnick. I did issue 2, it's, I think it's 64 pages long, after issue 1 by Kelly Sue DeConnick and Phil Jimenez. And I described the first issue as... Stanley Kubrick and Alexander McQueen collaborating on a comic book. That sounds good too. So it was the hardest follow up job or project I've ever had to do in a sense because he put so much work into it. He started a year before I did and only finished about 3 months before I did. Right. So he kept on making it. I'd see a page that I thought was finished. And he'd make it more fabulous. Oh, wow. Months later. Okay, cool. So, speaking of collaborators, you have worked with very, very famous, at least in comic book world, Alan Moore. Yes. On Top 10. How is that? How is he? How did you work with him? Did you meet him? I've still never met him. You've never met him? Though we've talked on the phone. On a phone. Yes. So not like a digital. This was a couple of years ago. He likes writing about digital and computer issues, but he doesn't like using one. All right. Doesn't want one in his house. Okay. So you talked on a regular phone line. Yeah. Fax machines, FedEx, DHL. And his scripting is very, as I have heard at least, very, very detailed, and it's like down to the dot almost. Yes, but it's... He doesn't insist you put in every detail. It's full of suggestions. Oh, okay, so this is how I see it, but you can add what you want. That is it, because a suggestion can also be, this is a suggestion, but it's really not. I mean, well, no, he'll actually put a note at the beginning of a script with a new collaborator saying, use your best judgment. All right. If you see a better way to tell this story, do that. Did you improve upon his things with your own stuff a lot, or did you stick to the script, sort of? Alan Moore was my favorite comic book writer when I was a teenager. Oh, wow. So I was a little bit reverential. Like starstruck, almost? Yes. But I also, starting with the second issue, to speed the pages, I brought in a collaborator to do layouts, Xander Cannon, who did a self-published comic long before I did, so he's written, drawn, lettered his own comic book, and he would analyze the Alan Moore scripts and explain to me, see, this is why he's doing it here. As a writer, I can see this. And he's established doing an exposition setup, establishing this character and this room in this panel. But we can delay that until 3 panels down. And then he'd do a layout and explain why he made all the changes, which was often simpler. And did you tell Alan that you had help? Oh, no. Yeah, Alan, take all the credit for all the... Yeah, it's all me. Alan Moore adores Xander Cannon. Okay, right, so he was on board with the idea of you having him as a consultant. Yes. If you look at Kaiju Max, Xander Cannon's one of his more recent project, it's got a blurb from Alan Moore, which is an unusual thing to get on a comic book. Wow, yeah. Talking about how fantastic it is. I think I saw somewhere that he was talking about returning to the comic book medium, at least. Not superheroes, but... maybe doing something. I think I read a Vanity Fair piece on that or something. I'm not sure if it's... I do know there is a habit where Ellen likes to return to comics only if it's to work with an old friend who lives near him. Okay. So do you think you will ever work with him again? I'd have to move to England. Oh, there you go. And you're in Chicago right now? Yeah. Okay. Well, would you? I would if you wanted to, yeah. For Ellen, you would? Yes.
Wow. Anything for Alan Moore. Yeah. Anyone else that you haven't but would like to collaborate with in the future? In the let me see. Oh, there's just too many good writers. But I want to get back to May and doing my own things, and then I don't know. Oh wait. Yeah, there's just too many. There's a lot of good writers. Right. If they ask me, and I really love their work, there's a good chance I'd say yes. I mean, that's how I started working with Kelly Sue DeConnick, except her husband asked me because she wasn't at the convention. Oh, okay. So he did the work for her, asking you. Oh, okay. But he did drop her name, and it was like, oh, well, yeah, I'll work with her. Well, he's in comics too, right? Yes, Matt Fraction. Matt Fraction. There you go. That's what it rang a bell. So what characters have you been asked to draw over here while you've been here? When I'm at a convention, if I have time, between other things, I'll do free drawings for children. Oh, wow. Yeah. So I'll just, if kids want a drawing, or if I'll ask parents going by, would your kid like a free drawing? And usually they want drawings of characters, but... both in Canada, Halifax last weekend, and here, the kids usually want a self-portrait, which I think is a healthy thing. Wow. But do you draw them as superheroes at least? No? If they want to, but no, they're just happy to get a good portrait of themselves. Really, really cool. Well, I hope that you have a lovely convention. I hope that your visit here in Sweden will be... It sounds like it's been good this far. Yeah, and that it keeps on being good. And thank you so much for stopping by the Hero Studio Online studio. Gene Ha. Good name. Gene Ha. It's been a pleasure. Thank you. Thank you. Thank you. We're going to bring out the next guest, so take care. Yeah, I'm going to go out there and party again. Yeah, do it. Go ahead. Thank you. Thank you. Good. All right. Come on out now. Okay. You're free to leave. Thank you, Gene. Thank you so much. Vi säger välkommen till vår nästa gäst. Tjena! Självutnämnd godgamer, sämst på Fortnite. Det här är dina egna ord. Precis, det är inte vi som har hittat på det, ska vi säga. Eller så är det internet. Funnits på YouTube sedan 2013, gjort det på heltid sedan 2017. Stämmer. Huvudfokus på gaming med humoristiska inslag. Precis. Vloggar och annat skoj. Allt med liksom ett lager av sarkastisk humor som ett täcke ovanpå. Stämmer. Låter det som en beskrivning av Martin Bum? Det låter som en beskrivning av Martin Bum eftersom att det var jag som gjorde beskrivningen. Som nej, det var säger. Så. Ja. Det är okej om du förnekar det nu. Ja. Nej, men det stämmer. Självutnämnd godgamer. Ja. Vad är en godgamer då? Eller? En godgamer är någon som är väldigt bra på spel, eller tror den är väldigt bra på spel, egentligen kanske borde träna lite. Alla vi som någon gång har spelat ett spel online har ju träffat på den här personen. Ja, verkligen. Men väldigt gärna berättar hur bra de är. Ja. Skitbra på det, men du är tydligen sämst på Fortnite. Ja. Jag vet inte hur det går ihop, men... Vad är då, liksom? Det är inte din grej bara. Nej, det är inte. Jag vet inte om ni har hört låten. Nej, inte. Nej, det har jag faktiskt inte. Du har gjort en låt om det. Jag gjorde en låt som hette Sämst på Fortnite. Ja, men är du också de facto? Jag var ganska dålig på Fortnite också. Jag spelar inte längre. Kanske var därför jag slutade. Jag vet inte. För det där tänker jag annars är väl mätbart. Det finns väl rankingligor precis. Ja. Men jag vet inte om jag vågar gå in på de rankningarna. Nej, kanske för långt ner liksom. Jobbigt om du inte ligger sist. Du är näst sist. Ja, precis. Men det är en del av grejen du gör också som kreatör, att du skapar musik också. Ja. Hur gör du dem? Vi hade tidigare här, igår hade vi UFO SXM i studion och han... heter ju så för att han har jobbat i Fast Track, ett gammalt musikprogram. Hur skapar du din musik? Jag har en fantastisk videoredigerare som också är musikproducent. Mm-hmm. Så shout out till Hult, jag vet att han står här ute någonstans. Det är lite två flugor i en smäll där. Ja, alltså, verkligen. Ja. Så han redigerar mina videos och han är väldigt bra på att producera musik. Så han hjälper mig, helt enkelt. Men var det så du kom in på musikintresse då, eller har det funnits hela tiden också? Mitt musikintresse, Jo, jag har alltid hållit på med musik, eller alltid, men sen högstadiet ungefär. Så jag har spelat gitarr och sjungit och såna saker. Och han har ju hållit på med musik hur länge som helst, så det bara klickar där. Väldigt många av de så här kreatörerna vi har pratat med som just har den, alltså som just har ett musikintresse också. Det liksom verkar gå lite hand i hand att man... Jag tror det är naturligt att man faktiskt gör det. Något, ja, de flesta i alla fall. Ja, att det finns någon form av... estetisk åder som man behöver komma ut med, och då är väl liksom, ja, det här är ju ett nytt sätt att göra det på. Det är ju en ganska gammalt, en ganska ny grej, YouTube, Twitch och... Men om vi skiter i Fortnite då, så Minecraft som du ändå cosplayar idag. Ja. Hur mycket spelar du det?
spelade ganska mycket. Jag kände att man kunde inte gå på Comic-Con utan att klä ut sig, så jag hade den här faktiskt. Mm. Vi är utklädda till programledare. Ja, jag ser det. Väldigt bra. Jag är utklädd till Peter och Peter är utklädd till mig. Det är det röriga här. Ja. Ja, precis. Och vi är jävligt duktiga på att röstimitera varandra. Ja, verkligen. Ja, men du ser. Vad spelar du annars då för det mesta nu för tiden? Jag spelar så mycket dåliga spel jag bara kan. Så att ingen, så att ingen annan behöver spela dem. Så jag spelar dem och så bara, aha, nej, du behöver inte spela det här. Det blir kul liksom. En rolig video. Ja, men som till exempel... Jag vill inte säga, kan man ju inte säga massa spelare då kanske de fan, outa skiten. Nej, men alltså det är mycket så här spel som egentligen inte behöver se dagens ljus som jag spelar, som ni aldrig hört talas om. Ja, okay. Men också mycket Minecraft spelar jag för det tycker jag är kul. Och på senaste har jag spelat om Subnautica och Subnautica Below Zero. Ja, faktiskt. Båda de två, ja. Det är väldigt bra spel, vad jag har förstått det som. Du verkar vara så här rätt nördig överlag. Jag känner att liksom, i videosarna du gör så sveper det förbi i bakgrunden väldigt många gånger posters på nördiga saker. Mm. Så berätta, liksom, förutom spelande, och vi är ju på Comic-Con, vad gillar du för populärkultur? Alltså det passar ju ganska bra. Jag tror, alltså har ni ju sagt vem som blir gäst efter? Vet man vem som blir... Nej, men det är House of the Dragon-gänget. Ja, jag har ju sett House of the Dragon liksom. Jag kollar på Game of Thrones, House du of the Dragon. Du kommer att hänga kvar där en liten. Ja, jag kan väl sega mig ut här. Ja, hello. Hello, I like you on the show. Ja. Så kommer jag säga. Och de bara, så vem fan är killen i den här konstiga kostymen? Nej, men så det jag konsumerar där. Sen också, alltså jag har alltid varit ett fan av Spider-Man. Det är stort. Jag spelade båda spelen. Är det någonstans? Har du någon Spider-Man-tatuering där? Fyra eller tre. Oh, där är en. Ja. Där är en. Det där hoppas jag att du vet vad det betyder. Yes. Sitter en stor jäkla spindel på ryggen också. Men den tar vi på Instagram live. Vi tar den efter fyra här när vi klarar. Ja, precis. Precis. Eller på någon annan märklig webbtjänst. Efter festen ikväll. På Martin Bums YouTube-kanal. Ja, det får vi se exklusivt. Är Spider-Man bästa superhjälten? Det tycker jag. Helt klart. Det måste jag. Det har allt varit. Jag gör det tyvärr inte längre. Jag vet inte varför jag slutade, men jag prenumererade på Spindelmannen. Alltså. Svenska? Ja, samma här. En till fiskband till det. Snyggt. Så jag har ändå koll på Spider-Man. Ja. Men i Game of Thrones då, har du läst böckerna? Jag har faktiskt inte läst böckerna och det gör mig ju inte till ett riktigt fan. Nej, alltså, det är mest intressant för att man ser ju på serien kanske på ett väldigt annorlunda sätt. Det gör man säkert. Eftersom de ju börjar ju skilja sig åt ganska mycket. Eller det finns ju ett slut som ju inte existerar än i bokserien. Ja. Var du nöjd med slutet? Nej, alltså jag tycker Game of Thrones är väldigt, väldigt, väldigt bra första halvan. Ja. Och sen så tycker jag att den sista säsongen skippar jag nog gärna helst. Ja, det är väl lite den liksom, gängse åsikten också kanske. Ja. Ja. Eller jag vet inte, vad tycker ni? Alltså, jag håller med. Jag började ju tröttna ganska tidigt när det mer och mer började gå ifrån. När bokserien hade tagit slut och de fick lite så här... Ja, han har sagt så här att det är ungefär... Men det blev ganska tydligt då att det blev en klar försämring i dialog och manus. Och det blev mycket mer fokus på andra saker som kanske inte var det som hade gjort serien bra. Jag anser väl att man behöver inte ha läst grundmaterialet, för det har inte jag heller gjort. Så att det blir mycket roligare att titta på serierna nu då, för att då vet man ju inte vad som ska hända. Det vet väl ingen just nu i och för sig. Sant. När allt kommer omkring, för han ska ju skriva om den sista boken, eller han ska skriva den sista boken. Jag vet inte vad han håller på med, han kommer inte bli klar. Det är nog det vi får ta med oss, tror jag. Sitter inte där och skriver på en väldigt, väldigt gammal dator med. Han sitter typ på så här... Typ skrivmaskin. Ja, nästan skrivmaskin. Ja, men han känns ju... Han är ju inte purung. Nej, det ska jag komma ihåg. Vi får hoppas Jonas tippar ju på att han kommer att dö innan han blir klar. Ja, han kommer aldrig skriva klart det där. Han har ju på nu, han har ju haft 7 år på sig på att skriva klart den senaste boken. Så Spider-Man, Västerås, som vi brukar säga i vardagligt tal. Något annat då? Liksom, har du köpt något? Har du handlat här på mässan? Har faktiskt inte hunnit. Har du spanat in så här? Det finns jättemycket häftiga saker som man kan köpa här. Jag var lite sugen på att ställa mig i kön till och köra en lightsaber fight. Star Wars gillar jag ju med, såklart. Ja. De var ju här förut och berättade om det där. Okay, Ludo-gänget som fightas med... Jag hade gärna velat ge mig in i en fight där. Det hade varit kul. Men jag har inte haft tid tyvärr. Det har varit först har jag varit på scenen, sen har jag varit på meet and greet, sen här. Så det finns inte så mycket tid tyvärr för mig att gå runt. Är det ditt första Comic-Con? Det är mitt första Comic-Con faktiskt. Välkommen. Vad tycker du då? Jag tycker det är bra. Jag önskar att jag hade kunnat vara här imorgon också. För då hade jag kunnat haft en dag när jag gör alla grejer här. Och sen en dag när jag kunde gå runt själv och bara kolla på allting. Men är det hem och alltså med streamingjobbet som måste fortgå imorgon då? Eller? Ja. Jag måste hem och fixa med saker. Så jag kunde tyvärr inte. Men hur är det då? För du har ju gjort det här liksom på heltid nu i 5 år i alla fall, va?
Hur känns det då? Liksom? Ser du jag har frågat många sådär, ser du att det finns ett slut på det här? Liksom? Eller kan man vara streamer och vara 55? Alltså förstår vad jag menar? Jag fattar. Jag tror att det finns nog ett slut, men man kan också välja själv när det slutet ska vara. Du kan ju, antingen så kan du sitta och streama ett spel och bara göra det i 10 år till och sakta dö ut. Mm. Eller så följer du med strömmen lite att så här, ja, nu är TikTok väldigt populärt, ska man finnas där också. Så det gäller att anpassa sig. Jag inbillar att det kanske är lättare för dem som är så här variety streamers mer, eftersom man ju faktiskt kan välja lite vad som är populärt och stort nu. Det tror jag. Det är väl jobbigare för de här som har suttit och spelat ett spel i 10 år och sen slutar folk bry sig. Det tror jag, verkligen. Det som var lite min plan, men jag sa det förut på scenen också, att jag ville göra många olika saker, för jag visste att om ett spel dör ut och jag har nischat mig bara på ett spel, då är det ju kört sen. Det är ingen annan som vill kolla på något annat man gör, liksom. För de har ju liksom valt att prenumerera för att man ska kolla på det här spelet då. Mm. Hur är det med ditt namn då? Alltså, det känns som att det är en pågående följetong huruvida du heter vad du heter eller inte heter. Är det hemligt vad du heter? Det är hemligt. Det är hemligt. Ja. Det är för att inte folk ska komma hem till dig, är det så? Ja, jag vet att Feblis och Konrad hade ju problem med det. Ja, ja, men jag har hört skräckexempel. Ja. Så, och det hörde jag redan innan det var någon som visste vem jag var. Liksom. Så då tänkte jag, ja men då håller jag det hemligt. Det är lika bra. Ja, men rimligt. Alltså, ja, det är lite säkerhetsfråga också. Jag vill inte att folk ska komma hem till mig och knacka på dörren. Det är liksom, där är jag privat. Ja, men det är så. Men du sitter hemma och gör allting. Du har inte så många andra faktiskt ett fysiskt kontor. Nej, jag har ett fysiskt kontor. Det har jag. Ja. Men jag vill fortfarande inte att folk ska veta mitt namn. Nej, kommer kolla vart man bor. Liksom. Ja, precis. Och då har det ju blivit att det liksom, så att det finns liksom massa olika alternativ där ute, så att det till slut inte går att hitta vad som är rätt. Nej, det finns både Mats, Martin, Mattias, Mads. Alltså det finns hur många olika som helst. Och det får se om det är någon som hittar rätt. Ja, vad spännande. Mm. Men det är också en, vi pratade om det just att så här, det är väl skönt också som du sa att man inte, att det är så märkligt det där att så här, folk också tycker att det är okej att komma hem till dem. Det är en sån otroligt konstig. Ja, jag kommer aldrig heller förstå riktigt fascinationen av att faktiskt man måste veta vad någon heter. Nej. För mig, jag är ju Martin Bum liksom. Mm. Det är ingen som behöver veta något mer än så då liksom. Nej. Tycker jag. Men det är väl är det också lite att du särskiljer dig sådär, att du är, det är lite som att ditt skådespeleri, det är liksom karaktären. Alltså, sen är du någon, jag förstår vad jag menar, som jag att man är artisten Sting och sen heter han någonting annat när han sitter hemma i fåtöljen och läser. Ja, men lite kanske, men också jag är alltså sån som jag är, det är den humorn jag har. Det är inte så att jag lägger på någon fasad liksom. Ingen karaktär, men det är en liten vridning är det. Ja, lite vridning. Alltså, ja. Det är klart, man kan ju inte vara exakt som, alltså, om jag bara skulle spela in mig själv när jag ligger hemma på soffan och kollar på Game of Thrones, så är ingen som skulle kolla på det liksom. Så, ja. Man måste ju göra någonting, ja, såklart. Men alltså lite särskilja på mig som privatperson och sen Martin Mum skulle jag säga. Toppen. Vad gör du om 10 år tror du då? 10 år, så långt fram kan jag inte se. Allting, hela landskapet ändras ju så pass mycket. Så det kan ju vara någonting som är helt populärt om 1 år, liksom, som jag inte vet nu. Så jag försöker bara följa med och hänga med. Liksom, jag har varit inne lite på med andra kreatörer vi har pratat med just att det är ju stora grejer på gång. Just på Twitch har ju ändrat mycket i sina så här avtal och att det är liksom, det bubblar lite i den branschen om missnöje så att säga. Och det kan ju inte vara lätt heller att man så här. Vi pratade lite med det med UFO när han var här också, att så här, när som helst kan det här företaget bestämma för att så här, släcka ner, bara tack och godnatt. Liksom. Ja. Det är ju skräcken. Och då är det också bra att det var lite varierad och ha inte alla ägg i samma korg. Alltså om du bara gör YouTube, och YouTube kommer väl aldrig dö i och för sig. Nej, det känns som att den är ganska cementerat, och de har hittat sin grej lite. Men värsta scenario, om det skulle dö, då har man ju ingenting kvar sen. Liksom. Nej. Så det sprida ut sig lite och vara på de olika sociala medierna tror jag är vägen att gå framåt. Vilken är din, vad är den bästa videon du har gjort? Som du är mest nöjd med? Liksom. Som jag är mest nöjd med? Ja. Oj, det var en video som jag och min videoredigerare gjorde när vi åkte till ICA i Bollnäs för att äta en cheeseburgare från McDonald's. Det var enda videon. Det tog 8 timmar att åka dit och sen 8 timmar att åka tillbaka. Sådana dumma saker håller vi på med på vår YouTube-kanal för att det var någon som uppfattade ett skämt som vi gjorde för länge sedan. Var det lite på en så här en där? Ja, men alltså det är så här, vi sa, det här är som att äta donken på ICA Bollnäs.
Och då var det alla som kommenterade, då måste ni åka till ICA Bollnäs och äta Donken. Så då gjorde vi det. Liksom. Och det var väldigt kul när vi gjorde det. Så det är en av mina favoritvideos. Men jag har varit på Donken i Bollnäs, så ICA ligger inte precis... Nej. Nej. Så vi fick ju åka till... Först ICA och sen Donken. Nej, först Donken, köpa cheese, åka till ICA och sen äta där. Ja, okej. Okay. Ja, jag fattar. Ja, det är ju commitment i alla fall. Det får jag ändå ge det. Det är ju fruktansvärt roligt. Toppen. Ja, men suverän. Jag önskar att man hade den tiden själv. Ja. Vad gör vi idag? Fan, vi drar till Bollnäs bara och spelar in en video. Det är fantastiskt det. Vad tar du till Bollnäs? Liksom? 3 timmar. Är det någonting du ångrar då? Nej, jag tror faktiskt inte det. Alltså, jag känner ändå att... Jag har ingenting att ångra. Nej. Alltså, jag tycker att det funkar bra. Ja. Ja. Grymt. Har du haft en kul mässa så här långt då? Det tycker jag. Mm. Jag har stått här ute i Heroes Meet och träffat folk. Och jag ska dit sen igen. Ja. Nu har jag inte tiden i huvudet, men snart. Snart? En timme kanske jag kommer vara där. De som står här på mässgolvet kan titta, det finns en tavla. Och ni som är där hemma, ni är ju hemma. Så. Snart ser ni alltså Martin, Mattias, Mats, Mads, Martin Boom, som han heter. Tack snälla för att du tittade förbi här också. Ja, tack för att du fick komma. Och vad roligt att höra att vi delar samma superhjältefavorit, Spider-Man. Vilken tur, det kunde ha blivit bråk. Det kunde ha blivit, då hade du vunnit. Jag är sämst på fistfight. Han är beväpnad också. Just det. Okej, tack. Toppen, tack. Jag vet inte, precis. Varsågod. Det är bara, tack så mycket, kul att träffas. Detsamma, vi ses. Ha det gott. Hej. Ja, precis. Jag trodde att vi... Jag har försökt att så här, desperat signalera. Jag vet inte, ja, men jag har två här. Anna. Du har två där. Ja, vi behöver där. Vi behöver en penna bara. Pennan har jag, så det är ingen fara. Men då löser det sig. Vi kan signa. Vi har så vi klarar oss. Ja, men toppen. Vi sitter och kör här live på Comic Con Stockholm i Kistamässan. Idag och även imorgon klockan 12-16. Vi ska passa på att säga stort tack till våra fantastiska sponsorer tycker jag. Dungeons and Dragons Honor Among Thieves-filmen som har premiär i vår nästa år. TCL, TV Audio, den här tv-apparaten som sitter bakom mig här. Hasbro med sina leksaker, Funko med sina popfigurer, Foodora, Mat Online och Asmodee med sina brädspel. Och påminner också här nu om tävlingen som pågår under dagen idag, där du ska gå in på Comic Con Nordics Instagram-konto. Ett ord, @ComicConNordics. Jajamän, och där ska du kommentera bilden som ser lite suddig ut. Det är inte dig eller din telefon det är fel på. Det är så det ska vara. Det är en skådespelare. Vem är skådespelaren? Råkat för sig och sånt. Ja. Jo, men vi vill ju också veta vad ditt favoritverk med skådespelarens medverkan som du har, som du ska skriva då tillsammans i ditt svar. Just det, och inga helgarderingar nu, så att man skriver ett namn och så skriver man massa saker som den här personen ni då har skrivit namnet på inte är med i, för att liksom så här... Verkligen. Nej, så att du skriver en person du tror att det är och sen då personen du gissar på att det är har varit med. Ja, precis. Viktigt. Då är du med och tävlar om prispotten idag som ju bland annat inkluderar Soundbreaker, vi har Doctor Strange, Eye of Agamotto, vi har Funko Pop-figurer från alla möjliga olika coola franchises, vi har Ticket to Ride som finns med i prispotten. Just det, och så kommer vi också nu, ska vi säga, de här två kommer ju. Ja. De är på ingång här. Det är en viktig, viktig, viktig sak som vi lägger till i prispotten idag. Man får signerade, de här bilderna signerade också. Exakt, utav våra nästa gäster som står på tur. Ja, de är på ingång. Det blir också så det står man här och tummar upp här nu, så nu är vi på väg. Vikande biljetter också till nästa års Comic Con. Som det redan planerades inför, då gissar jag. Ja, med tanke på att gårdagens tävling handlade om att man skulle skriva förslag på vilka gäster man vill ska komma till nästa år. Mitt förslag var ju Benedict Cumberbatch, honom skulle jag vilja se som gäst i, ja, men i soffan här om inte annat. Mm. Det vore kul. Och du hade, vad sa du Jonas? Tim Schafer. Tim Schafer. Ifrån, men alltså, det finns väl... Det finns väl många andra man skulle vilja se. Kanske... Ja, det här borde ju vara... Det borde nu vara var du nästan lika vara... tyst som en kommunalpolitiker där. Precis, det var 27 sekunder där. Ja, 27 sekunder bara 20%. Stidade förbi. Nej, men man borde ju finnas massa andra som man skulle vilja träffa. Kevin Smith kanske? Ja. Det hade varit väldigt roligt. Han är ju... Han är en duktig talker om inte annat. Verkligen. Batman och Fatman har jag. Fatman och Batman. Fatman och Batman, det är fantastiskt. Har du sett senaste Clerks 3? Jag har inte gjort det än. Ja, min bror hade sett den och pratade lite om den och jag blev inte så övertygad när jag... Det verkade lite som att han lite hade tappat det i den här sista filmen. Ah, jag skulle säga att han har tappat det i andra filmer och här lyckades han fumla tillbaka det någorlunda. Nej, men jag minns ju hans...
hans äldre grejer med piken någonstans. Jag vet inte vad piken är riktigt. Piken var väl Jay and Silent Bob Strikes Back. Nu ska vi säga varmt välkomna till våra nästa gäster. Welcome Fabian Frankel and Millie Alcock. Yeah, hi. Nice very good. Nice to meet you guys. Hi. Welcome. Welcome. Nice to meet you guys. Pleasure to have you here. How have your Comic-Con been so far? It's been good. Yeah, good. Thanks. What's happening? What's been happening? Have you been over meeting people or? Yeah, we did some meeting people. We did a like a big interview in like this big room. Yeah, that was like pretty. A Q&A thing. Yeah, like a Q&A thing. Yeah, it was great. It was really amazing. How many? Because you're fairly new now. I mean, at the like con scene, have you done a lot of these before? No, this is our first one. First one. This one. Yes. Oh well. Haven't been to one of the big ones like San Diego Comic Con or stuff like that. We went to San Diego to launch the show. Oh yeah, right. That was before the. Yes. Yeah, there's a before and after. Right. Yeah. Exactly. I'm guessing there is because you guys have done work before, but this might be like the big thing that has made you guys, well, get recognized at the food store and stuff like that. I'm guessing. Yeah. How crazy has it been? Like the breakthrough thing. People are pretty chill in London. They are. Yeah, London's pretty chill, you know. You're both based in London. So. Yeah, we both live in London. I don't know. I think we found it pretty, like everyone in London's sort of quite relaxed. So, you know, people aren't very invasive. I don't find in London. No. I think that's the same thing here in Sweden. People are like, okay, that's them. They don't attack. Yeah, exactly. Unless it's a place like this, I'm guessing. I don't know. Yeah. People have been nice here as well, honestly. Right. Like, yeah. So how about, were you guys like fans of Game of Thrones before you guys got your respective parts in House of the Dragon? Did you know what the thing was all about? Yeah, I hadn't really seen it because I was really young. Right. When the show first came out, but I became a fan. Did you watch it as research? Yeah. What did you think? That was great. Did you watch it after you signed and went like, whoa, here we go? Yeah, I was like, oh. Oh, this is it. Is this what I signed on to? This is like full on. No, but it's so clever, So, what about, became a fan. Yeah. What about you, Fabian? I love the show. You know, it was kind of hard to miss, like, you know, when I was at acting school, it was like the biggest show on TV. So sort of everyone was watching it and... I loved it, you know. I still love it now, you know, And you've been through the whole season, if you will. Millie, you were only in the first 5 episodes. Yeah. Did you finish watching the whole thing? I watched 6 to 10. And you didn't? I did, yeah. You didn't watch yourself at all? Why? Not really. No. No idea. I knew what happened. Oh, of course. You read the scripts. Oh, right, of course. Fair enough. Yeah. I was in it. It was there. Yeah. Read all the scripts. But when you watched 6 through 10, you didn't know what happened? I had no idea what was going to happen. It was such a joy to watch it as a viewer. Like everything unfold, if you will. Yeah. Any specific scenes or episodes that were especially fun to make? You guys had some things, some interactions. We had some stuff. Kingswood thing. We kind of fell in love. For a brief period. Yeah. Then you kind of not fell in love. And then you like run away, and I was like, no. No. You idiot. You're gonna die. And you ended up on different sides of the. Yeah. Yeah, we're enemies now. Now we're enemies. There's another. There's another person that has to deal with that in Emma Darcy, I'm guessing, who took over the role as Romero. Yeah. You don't have to go down the dark path, I'm guessing. With Fabian's character. No, this is the end of the road. Yeah, it was all love for us. It was all love. Ended on and a good note. Emma and I, we're mortal enemies forever. Yeah. Right. Maybe we should talk about that scene. How? Because I'm guessing you did know each other before the love scene. You met? Oh, yeah, we were friends. We were friends already. It was like halfway through shooting. Yeah. We shot a lot of stuff. Yeah. We shot most of 5 before 4, really. Four was late, so we'd already shot 5. Yeah, that's also the weird thing that you do. Yeah, you kind of. Well, it's logistically. Yeah. Locations and like you're not gonna get it all. Yeah, we were sort of like we were really lucky, man. We really got along, you know, very well, very quickly. Yeah. So by the time we got to sort of any of the more intimate scenes in the show, it was like, you know, we didn't find it particularly, you know, actually they end up being quite funny because you're just sort of going through a pretty weird thing with a mate of yours. Like, so it's like, you know,
But it's also weird. There's a lot of other people in the room watching. Yeah. You kind of have to simulate stuff, and it's You know, but just glaze over. You just kind of glaze over. You try not to think about it too much. Sorry. It's a very joyful and cute almost scene. Yeah. Especially if you compare it to the one that they cross cut to. The one with the king and the queen. There you go. Yes. Yeah. Well, it was. You know, we really wanted to make it feel like, you know, two just kids, you know, sort of having their first foray into sort of that thing, which is, you know, I think, you know, take away from the world of everything. It's just two young people experiencing something that's everyone, I hope, has experienced at some point. And it's like, you know. That whereas love. East will be. Yeah, that first minus love. The dragons. Minus the dragons. Minus the dragons. How was shooting those scenes? A the lot dragons? Of yeah, like yeah. A like, just incredibly. Staring at a tennis ball or there's what? There's no tennis ball. I never saw a tennis ball. We worked in a volume stage. Oh, you did? Yeah, so like the Mandalorian. Oh, you did? Yeah. Wow. So you just saw the sky. But the actual like buck work, working on the dragon was incredibly mundane. Yeah. That's just sitting on a big thing. Yeah, moving. Like that. Hydraulics. Yeah, it was not my favorite thing to do. But it looks great. It does, yeah. It looks really good. Did you get to do a lot of practical stuff? I mean, they had the jousting thing pretty early in the season, riding horses. Yeah, that was all. Yeah, we did that all ourselves. I mean, you know, with exception of the actual sort of jousting bit, all the horse riding and the fight scene between Matt and myself, we did all of that. We rehearsed, you know, for a really long time on that. Yeah. It was really great. Actually, those days are kind of the best. Yeah. Yeah. Like because they, you know, it's physical and something. And And you know, it's moving. And I think on such a big job, a lot of the time, you're just trying to kill time. Yeah. And then on those days, it's just go, which is great. Right. Have you ever been on a horse before? I hadn't. I think I had been. Horses are scary. Maybe it's a bit. Yeah. Right. Horses are scary. Yeah. Horses are scary as hell. There's a horse over there that you can. Yeah, but that's. Yeah, but they're like big. Yeah. They look at you and you know that they know that they can basically kill you. Yeah. Oh, no, but they don't know that. They're a fucking dude. They're herbivores. They eat grass. No, I'm scared of horses. Legit. I get it. I get it. I think boars are more dangerous. I mean, Kai. Yeah, I wouldn't ride one of those either. But was it a real boar? No, it was a man. No, it was a man in a basically. I'm serious. It's a man in a peculiar suit. like a skin tight. Yep. Skin tight, sort of. Just eyes cut out. Eyes cut out, just about sort of attacking Millie. At three in the morning. At 3 a.m. In Kingswood. In the Kingswood. Yeah. In Aldershot. In Aldershot. But sometimes hard to take that seriously. I mean, you're tired and you're like, yeah, I'm gonna stab this man in a weird suit now. Yeah. I don't even know. I just wanna go. What are we doing here? Yeah, I'll do it. London. Yeah, then we go back to London. That night. That night. Oh, so it was. Yeah, okay. So it was really late in the. Yeah, we shot it. I got home at 7 a.m. Yeah, something like that. Yeah, we got back late. Oh, please, can we kill the boar again? No. We do have Graham McTavish here as well. Yeah. Have you run into him? We threw him on the airplane. You're the same flight. You didn't know that we were. No, we knew. Ah, we knew. Okay, right. Have you met him since wrapping production? Yeah, we saw him. We saw him at the premiere in London. Yep. He and I text each other here and there and stuff, and. We love Graham. Love you know, Graham. He seems to be a nice guy. He's a really good guy. He's gonna be here tomorrow. So. Yeah, he's great. He's super. You know, he's one of those people. He's sort of unfazed by anything. Yeah. You know, you sort of put him in a room with 600 people, he's happy. You put him in a room with one person, he's happy. Yeah. Put him at a bar with a drink, he's happy. You know, he's just a very like amiable person. Could you tell us about? There's been a lot of talk about the performance of Paddy Considine. Oh my god, yeah. King Viserys, and that people have been very, very happy to work with him. I'm guessing that. Phenomenal. Yeah. Paddy is like he's a living legend. Like he's one of those actors that you work with and you're like, oh, you're something else. Yeah. Like he's phenomenal. And George said stuff like, your Viserys is better than my Viserys. Something. Yeah. You guys have been talking to George R. Martin, and has he? No. He sends me a text every now and then. Does he? Yeah, what? He signs off his text GRRM. Yeah, that's true. What does he do? Everything he writes, yeah, I think. Yeah, I've met George once. GRRM. What
So you have his number. What's you in can... the texts? I could, you know, gun to my head, I couldn't tell you. Sorry. I'm sorry. I have to ask. No, no, of course. The ending of everything. Yeah. Does he have the ending of Game of Thrones? Yeah. Please, can you ask him? Yeah. I'll ask him. Yeah. And some of the characters have been swapped out for like older versions, older actors. For instance, you, Millie, were only there halfway. But for some reason, Sir Kristen Cole is kind of the... Forever young. The Dorian Gray of the show, if you will, staying forever young. Yeah. You look great. I play both... It's a really good skincare. He's got a great skincare routine. Yeah. Skin what are you supposed to be in the beginning? Like 20-something? If you really do the maths, I'm probably about 73 by episode 10. Right. So, or you were 12. You have a good manager, I'm guessing. Yeah. Like, he's going to be in the whole thing. Yeah, my agent, Sam Turnbull. Shout out Sam Turnbull. our mutual agent with Sophie. Oh, okay. He did a big lot of negotiation. Got me a skincare brand, and that's kind of how it went for me. Yeah. Wow. Sir Kristen Cole Skincare. That's started here today. Yeah. Sort of advertise it. Yeah. You should use a trademark that. Yeah, I should. I'm right here. So what's happening next? I mean, obviously there's going to be a season 2. Mm. You're going to be in it? No? I guess. We don't know. I guess so. I mean, no spoilers, who knows? Alive, at least. No. I mean, I'm alive at the end of season 1, or so I hope. But I really shouldn't die off screen. Yeah. Come on. I think it would be with all the time jumps. Yeah. You never know. It has happened. Yeah. We really don't. You know, they're so top secret HBO with everything that you don't know anything. We know literally nothing. All we know, I think, they're saying maybe we're going to start filming in March or something. But who knows? Honestly, I really don't know anything about season 2 at the moment. But are they so? Is it so? Was it such a secret that when you read for the parts? You didn't even know what Yeah. My character was kind of like when you read that. No. What's next for you then, Millie? I'm doing a few independent films. Oh, cool. Yeah. Millie's going to be a the other way around, big sort of. I'm going to do the opposite. Cool. Millie's actually doing Lord of the Rings season 2. Yeah, I'm doing and Star Wars. And she's going to do Star Wars. Yeah. And nip over to The Witcher. No, joking aside, if you're at the level of... acting fame now that you might get an offer. What IP, like Star Wars or Marvel or DC, would you like to be a part of? I don't think that's really a world that kind of speaks to me. Oh yeah. To be entirely transparent. I think having the privilege of having done House of the Dragon, we kind of got a very beautiful taste into that world, and I think that in order for me to grow and to have the career that I want to have. Yeah. I'm gonna need to take a step back and try new things and see no what works. No big epic things for a while. There's also like a danger, I guess, where you do that stuff and then you get so like connected to that. I mean, it happened to look at the Harry Potter and the original Lord of the Rings cast, and it can happen. I mean, It becomes an identity as well. I just want to work with work with great filmmakers on whatever, you know. Like if Paul Thomas Anderson said he was doing a Marvel movie, I'd be all over it. That'd be very So, you know, you never know. No. Yeah. So you guys, you don't mind helping us sweeten the pot of the competition. Oh, yeah, of course. So we have these for you guys to sign. Oh, thank Millie, maybe we can start with you over here. I have a terrible signature. Can I sign it on my face? I'm going to sign it right there. Very dark, everything. So there you go. It's like the series. Come on. Wow, that's rock and roll, dude. She's kind of made it rock and roll. I feel like that's the thing to do, just sort of like. Yeah, just do that. Do these two, and we'll see if we can find a home for these two. This is so much better. Who knows? It changes all the time. And then maybe don't do one say up. That. I don't know. I mean, it doesn't change all the time. What am I talking about? I'm entirely consistent. There you go. Oh, my God. How did you even? Yeah, but mine is also consistently bad. Mine too. There we go. Cool. It's just words. Cool. Anything in particular that you like to experience while in Sweden? Is it the first time in Sweden? Yeah, first time in Sweden. We're gonna go out hopefully for some dinner tonight. Right. Our friend Jenna is here also, and so have a bite to eat with her and see where the night takes us. Yeah, sounds good. Yeah, Saturday in Stockholm is always. It's Saturday. Yeah. What are your recommendations? Oh shoot! I'm a parent. I have kids. Bed, I would say.
for me. No, I don't know. What would we recommend? But go into like I would go to like Vasastan or like Söder. Oh yeah. Central City. Is that where there's like a kind of street where lots of bars and Söder. Or Old Town. I definitely want to see Old Town. A lot of good restaurants there. Yeah, we've heard. Check out Gamla Stan. Gamla Stan. Okay. Like the original Stockholm. All right, nice. We'll check it out. Yeah. The island in the middle. Gamla Stan. Sounds like a fantasy place, Old Town. Yeah, it does. Yeah. Isn't there an Old Town in Westeros? There is an Old Town in Westeros. Yeah. There's an Old Town in Westeros? Yeah, Westeros Old Town. Old Town. Yeah. Me and Millie, we're always there. Every day, with the high towers, I think. Every weekend. Every weekend. Well, thank you so much for stopping by. Thank you guys for visiting. Thank you for having us. Yeah. Thank you guys so much. Thank you very much, guys. Thank you. We'll see you later. Thank you. Take care. Thank you, guys. Bye. All the best. Thank you very much. Thank you. All right. So där då. Millie Alcock, Fabian, Frank Hell. Och vi säger det också att de där signade porträtten kastar vi in här nu också i prispotten. Så att om man är med och tävlar idag då, så kan man också vinna dem. Ställer vi upp bara hans, det var taskigt. Ah, nej, det ska vi inte göra. Och det finns då fortfarande, vi sa väl igår att man kunde tävla fram till 4, så att vi bestämmer det idag också. Att man kan hålla på, så tävlingen på Comic Con Nordics Instagram-konto är fortfarande öppet. Gå in på Instagram, Comic Con Nordics, ett ord, Comic Con Nordics. Ligger en tävling där, en blörad bild på en skådespelare. Skriv vem du tror att skådespelaren är. Och sen skriver du också då din favorit. Oj, nu sätter jag mig så allt trillar igen. Serie eller film eller... Ja, verk som, med personen i fråga. Verk som personen som du tror att det är. Så är du med i tävlingen och kan då vinna något av de här sakerna. Idag är det då den här Avengers Storm Axen som står högst upp. Det är lite Funko Pop saker, massa så här deluxe versioner som väl är ganska svåra att få tag på. Och ett brädspel, Ride the Lightning, som står här nu. Och då Ride the Lightning är platta med Metallica. Ticket to Ride. Jag är trött nu. Vi har suttit här i 4 timmar. Men nu ska vi prata i 2 timmar till. Det ska vi göra, men det är ingen som kommer att höra det live. Och då också de här signade idolbilderna av Fabian och Millie. Stort tack igen till sponsorerna. Dungeons & Dragons-filmen, Honor Among Thieves, TCL, TV Audio. TV-apparaten ryker imorgon i prispotten. Just det, den fysiska TVn kan man vinna imorgon. Precis. Hasbro leksaker, Funko Pop, Foodora Mat Online och Asmodee brädspel. Det här är Jonas Berglöv. Det här är Peter Kjellin, vi är tillbaka imorgon. Ja, och då får vi besöket av Simon Stålenhag bland annat. Jättetrevlig, varselklotet. Ja, och Till the loop. Ja, precis. Han är fantastisk. Hur mycket alla grejer som helst. Graham McTavish kommer ju också. Ja, som vi nämnde, precis. Han är Yumi och Tommy också, som jag vet är måttligt populära. Mm. Det kommer att stå kids, alltså i massor. Jag skulle tro det också. Det är så det brukar vara i alla fall. Och så är vi här också. Ja, och R2-D2. Arthur Dito kommer hit också. Vi kör 12 imorgon också. Fint. Trevlig kväll. Puss, hej. Hej.